Programmet presenteras av mig, advokat Marcus Lodin på advokatfirman Brottsbyrån. Är du misstänkt eller utsatt för brott? Tveka inte att slå mig en signal. Jag tänker att vi stannar kvar en stund i ditt utlåtande om Capos utlåtande. Okay, so I thought we'd stay talking a little bit about your opinions on the expert opinion presented by Mr. Kapoor. När du skriver att Capos teoretiska beräkningar, om Capos teoretiska beräkningar, så anger du att han mystifierar genom att lägga in begrepp som till exempel CDS-spreadar. Är inte CDS-spreadar viktiga vid beräkningen i det här fallet? When it comes to Mr. Kapoor's theoretical calculations, you have said in regard to those that he is obfuscating the matter by adding terms such as CDS spreads. Are CDS spreads not important for the calculations in this matter? A CDS spread is a reflection of creditworthiness and therefore of the risk that if the issuer of a product defaults and that product was supposed to pay out something, the issuer may not be there to pay it out. Now, this is quite important in the case of what we term fully funded products, meaning structured notes, where the investor puts down 100 and expects to receive 100 back at maturity plus the payoff of some derivative. In this case, if the issuer defaults before maturity, as we have seen happen, for instance, with Lehman Brothers, the investor may be very damaged by the absence of any payoff whatsoever or by the receipt of payoff, which is only cents on the dollar, as we say, of the originally invested money. This also applies, therefore, to longer dated deals because with more time, there is a greater risk of default. For the subject transactions, the maximum loss, even if the options were in the money, would have been the premium paid because, okay, there might have been foregone profit. However, the maximum loss for the investor would only have been 8% in this case. For this reason, introducing CDS, credit default swap considerations, in a non-funded deal where you only pay a small fraction of the exposure as premium is not really relevant. Ja, CDS-spreadar är någonting som återspeglar kreditvärdighet. Om det är så att emittenten saknar betalningsförmåga på en produkt som det är meningen att de ska betala ut, då kan det ju bli så att det inte är möjligt för emittenten att betala för den här produkten. Och det här är någonting som är av ganska avsevärd vikt i produkter som är fullt ut finansierade, och det här kallar vi då strukturerade värdepapper. Och där har man då situationen där en investerare sätter in 100 och förväntar sig att få ut hela investeringen, det vill säga 100 när löptiden har nått sitt slut, plus då betalning som har kommit som en utdelning på derivat om det ingår. Men om det här instrumentet saknar betalningsförmåga innan löptiden har nått sitt slut, i nödlidande innan löptiden nått sitt slut, som till exempel skedde i fallet med Lehman Brothers, då är det någonting som potentiellt kan orsaka, eller som kan orsaka investeraren då väldigt mycket skada, och då kan man hamna i den situationen att det man får åter från sin investering är liksom 1 cent per dollar från originalinvesteringen. Så det här är ju någonting som handlas liksom dag för dag, och med tiden så ökar ju risken för att ett instrument ska bli nödlidande. Men
om man tittar här så kan man se att den maximala förlustrisken för investeraren i det här fallet var 8%, och det motsvarar då liksom premien som har erlagts. Och när man då introducerar sådana här begrepp som CDS-spreadar i sådana här, när man pratar om sådana här instrument som inte är finansierade och som bara då betalar ut en bråkdel av den exponering som finns i sitt premie. Det är någonting som inte är relevant. Wickham Capot har i punkten 253 använt sig av en tysk studie. Är det en studie som du har tagit del av? Wickham Capot relies on a German study in his paragraph 253. Is that a study that you've read? Yes. Ja. Är transaktionerna i den studien jämförbara med de i målet aktuella transaktionerna? Are the transactions in that study comparable to the subject transactions? No, they're not, because these are retail German warrants and certificates. Germany is one of the most active big jurisdictions in Europe in the issuance and trading of these products. And because we are not referring here to a placement of, say, a structured note to a retail investor, which is not meant to be traded 10 times a day in and out or very actively. It is meant to be an investment product that the retail investor typically is meant to hold to expiry. But because in Germany this is... It's not meant to be paid out 10 to 20 times per day. Yes, to trade continuously, because warrants, for instance, are instruments that investors trade in and out, rather like day traders, if you have noticed in the news. People who use the internet to make small investments of 100 euros at a time, see how the market goes for a couple of hours or for a couple of days, and then sell it back, and then enter again, etc., etc. So the German market is a market that is designed to serve primarily that type of retail investor. The warrants and the certificates listed are very actively traded, and this, of course, requires additional infrastructure on the part of the banks that issue these deals. And therefore, again, there is an even greater layer of fees in the German market than in other transactions elsewhere, but none of these transactions are comparable to the subject transaction. Nej, de är inte jämförbara, för att det här är produkter på den tyska marknaden som är instrument som är för icke-professionella investerare. Det är warranter, det är certifikat, och den tyska marknaden är den största väldigt aktiv marknad inom Europa när det gäller att emittera och handla dessa produkter. Och det är inte någonting som placeras av strukturerade inom icke-professionella investerare, och det här är inte någonting som betalas, liksom handlas hela tiden, utan det här är någonting som inte handlas kontinuerligt, för warranter är instrument som investerare handlar liksom fram och tillbaka. Att man kan ha hört lite rapportering om det här nyligen, det här fenomenet att det är människor som använder sig av internet. De gör väldigt små investeringar, kanske 100 euro, och sen så har de sitt innehav under ett par timmar, och så säljer de det igen, och sen upprepar de det här för att se hur det går och om det går att tjäna pengar på det. Så det är korta placeringar. Och den tyska marknaden är den huvudsakliga marknaden som servar den här typen av icke-professionella investerare. Och där är det då så att warranter och certifikat aktivt handlas, och det här kräver en viss typ av infrastruktur från bankerna. Och därför så finns det mycket fler lager av olika typer av avgifter i den tyska marknaden, så de här transaktionerna är inte jämförbara med ämnestransaktionerna.
På sidan 52 i sitt utlåtande så hänvisar Capo till 3 amerikanska transaktioner. Crime.se. Är de transaktionerna enligt din uppfattning jämförbara med de i målet aktuella transaktionerna? On page 52 of his opinion, Mr. Kapoor refers to 3 US transactions. Are those transactions comparable to the subject transactions in this case? The 3 US transactions are tax avoidance schemes, which, being outlawed subsequently, now would classify as tax evasion scams. They have nothing to do with the subject transactions. Ja, de här 3 amerikanska transaktionerna är upplägg för att undvika skattebetalningar och efter detta har skett så har de numera blivit kriminaliserade och skulle nu rubriceras som skattebrottsupplägg. Så att de här transaktionerna har ingenting med ämnestransaktionerna att göra. Ja. Vi har i det här, för de här transaktionerna sett numret eller siffran 4,85% av nominellt belopp. Vad är den siffran enligt din uppfattning? In these transactions, we've seen this figure 4.85% of the notional amount. In your opinion, what is that figure? This is the price at which the banks sold the deal. Det här är priset till vilket bankerna sålde affären. Och vad är då siffran 8% av nominellt belopp? And what about the figure 8% of the notional amount? What is that? This is the price that Oak sold the deals for in order to capture a 3.15% spread or margin. 3.51. Det här är priset till vilka Oak sålde affärerna för i syfte att utnyttja en 3,15% spread eller marginal. Och vem råder över den delen av emissionspriset, alltså issue price, som överstiger priset som investmentbankerna sålde till Oak för, det vill säga emissionspriset som överstiger 4,85%? So who is in control of that issue price? That is to say, the price at which the investment banks sold to Oak for. Who would be in control of the price that was in excess of 4.85? Oak. Har investmentbankerna några synpunkter på om en arrangör helt skulle avstå från arvode i en affär? Would the investment banks have any opinions on a situation where an arranger would waive their fee in a deal? Waive? Avstå från? Har investmentbankerna några synpunkter på storleken på arrangörens arvode? Yes, do the investment banks have any opinions on the magnitude of the fee paid to the arranger? No, they don't. Nej, det har de inte. Det har dykt upp en fråga i målet som är att investmentbankernas compliance-avdelningar skulle säkerställa att arrangörernas arvode är i linje med marknaden. Är det din uppfattning att de säkerställer detta? One issue that has arisen in this case is that it is reportedly the case that the compliance departments at the investment banks are to ensure that the arranger fees are in line with the market. Is that your opinion on what? No, and certainly not at the time of the subject transactions. Nej, och särskilt inte vid den tiden som föremålstransaktionerna ägdes rum. Colin Knight säger, och då är vi i punkten 137 i hans utlåtande, att banken först bestämmer optionens teoretiska värde, sen lägger på kostnader för hedging med mera, sen arrangörens marginal och sen bankens marginal. Delar du Colin Knights uppfattning att banken lägger på arrangörens marginal innan de lägger på sin egen marginal i en institutionell affär?
Colin Knight writes in his expert opinion in paragraph 137 that first the bank decides what the theoretical value of the option is, and then onto that they add the costs of hedging. Then they proceed to add the costs of the arranger's margin, and then they add the costs of the bank's margin. Is that your opinion of how it works, that the arranger's margin is added before the bank's own margin in institutional deals? Well, yes, these last two steps are inverted because clearly the bank will calculate the theoretical price, will add slippage, will add its own profit, and then if it is called upon to produce a price that includes the arranger's fee, only then will it add it on top. The bank needs to take care of itself first. Ja, alltså de här sista två stegen i den här processen har blivit omvända. Alltså först är det så att banken räknar ut det teoretiska priset och sen så lägger man på möjligt bortfall eller slippage och sen så lägger man på då bankens vinst. Och om det sedan är efterfrågat att man ska producera ett pris som inkluderar arrangörsavgiften, det är bara då i det läget som man lägger på den för att banken ser om sitt eget hus först. Då tänker jag att vi ska byta till ett annat utlåtande som du har skrivit. Och du har gjort en jämförelse mellan de i målet aktuella produkterna och en produkt som emitterades 2011 och som såldes av Oak. Kan du kort beskriva resultatet av den jämförelsen? So let's proceed to look at another report that you've submitted in this case where you have made a comparison between the subject products in this case and a product that was issued in 2011 and sold by Oak. Do you wish to comment on this? Yes, I also offered some comments yesterday. The transactions from 2011 are effectively strictly comparable transactions. The only difference being that there was a change in the numerosity of assets and in some emerging markets exposure in the underlying basket. Sorry, there was a change in the number of numerosity or number, yes, of underlying assets and to some emerging markets exposure in this underlying basket of mutual funds, but all the other features are strictly comparable, and if anything, as argued yesterday, there was one additional little quirk in the 2011 deals, which is that the leverage could go above 100, so arguably one might say that the 2012 deals are stochastically subsumed in the 2011 deals. They are a subset thereof. So everything that, in a sense, was structured in 2012 already existed in 2011. This is what I have written. Ja, och jag omnämnde även detta igår. När det gäller transaktionerna från 2011 så är de transaktioner som är helt och fullt jämförbara transaktioner. De enda skillnaderna som föreligger är i antalet av underliggande tillgångar och exponeringen mot tillväxtmarknader i den underliggande korgen av tillgångar i aktiefonden. Men utöver detta så är allting annat jämförbart och den här transaktionen från 2011 hade den här ytterligare egenheten att det fanns en hävstång som var mer än 100. Men det är ju så att de transaktioner som sedan ägde rum 2012 stokastiskt sett upptas av de transaktionerna som ägde rum 2011. Man kan säga att 2012 transaktionerna är en undergrupp till de transaktioner som ägde rum 2011. För det som strukturerades 2012 fanns redan på plats 2011. Om man kände till 2011-affären, hur mycket tid kan det ha tagit i anspråk att sätta ihop de i målet aktuella transaktionerna?
för produkterna. If somebody had knowledge of the 2011 transactions, how much time would have been required to put together the subject transactions in this case? A few extra hours, a day, 2 max. Ett par extra timmar, en dag, max 2 dagar. Vilket jobb var det som krävdes? Vad skulle man då göra? So what kind of job was required so that what was required? What did one have to do? Well, one simply had to decide on what extra funds to include. Simple as that. Egentligen så var det bara att besluta vilka extra fonder som skulle ingå. Det är det. Var det här en unik struktur på marknaden? Was this a unique structure in the market? No, not at all. Nej, inte alls. Du skriver att för de aktuella transaktionerna så är de underliggande fonderna ETFer. Medan Knight skriver att det är mutual funds. Vad är det som gäller i det här fallet? So you write that for the subject transactions, the underlying funds are ETFs, and Knight says that these were mutual funds. So what goes? Colin Knight is correct on this one, a slip of the tongue, because if a mutual fund is listed, it is a fund that trades on an exchange. It's very easy to say, ETF, exchange traded fund, but there is a distinction between the two, and I certainly concede this point, yes. Ja, Colin Knight har helt rätt. Det här var en felsägning, och om mutual fund är noterat så blir det till en ETF, men det finns en skillnad och jag medger att han har rätt på den punkten. Får det någon betydelse för din jämförelse och i så fall vilken? Is this of any importance for your comparison, and if the answer is yes, then how? The difference between an ETF and a mutual fund? No. Du menar skillnaden mellan en ETF och en mutual? No. Nej. Du sa att struktureringsprocessen utöver vad som framgår av 2011 års transaktion bara skulle ta maximalt någon dag i anspråk. Colin Knight skriver att endast att få godkännande av förvaltarna av de underliggande fonderna skulle ta flera veckor. Har du någon kommentar till Colin Knights påstående? So you said that the structuring of the 2011 products would take just a day or so to or maybe conclude. 2. Yeah, it's just a question of deciding what more assets to include and how. The question wasn't. Yeah. So you said it would take a couple of days. Mr. Knight says that just the approval by the managers of the underlying funds would take weeks. Do you have any comments to that? Well, the approval of any underlying fund towards anyone who is interested in investing a serious amount of money in that fund, they would be welcome with open arms. So this notion of weeks, etc., I find it very questionable. Why would anyone refuse access to an investor who would buy 50 or 100 millions of your fund at any given time? Ja, det här godkännandet av underliggande fonder, jag ser inte det som något större bekymmer, utan merparten skulle välkomna om någon ville ta in en stor mängd pengar till ens fond. Man skulle välkomna dem med öppna armar, och därför så förstår jag inte riktigt varför man skulle jag ifrågasätter varför man skulle välja att inte så att säga, bjuda in någon som är beredd att investera 50-100 miljoner i din fond. Om det här arbetet behövde utföras, att få godkännande från de underliggande fonderna, vem hade utfört det arbetet i de här transaktionerna? Oak eller bankerna? But if this job would have had to be done, that is, you would have to get an approval from the underlying funds, who would have done this job? Would it be Oak or would it be the issuing bank? It would have been the issuing bank. Den utfärdade banken. Skulle bankerna ta betalt separat för detta, eller ingick det i de 4,85% som banken? Would the banks charge extra for that, or would that be included in the 4.85% charge? It would be included, no extra charge. Nej, inga ytterligare kostnader, det skulle inkluderas. Nu skulle jag vilja använda tekniken.
would like to use this. Jag kan se det på. Inte just på våran. Fungerar inte den? Nej. Just den. Fungerar alla andra skärmar? Är det bara att den inte finns? Ja, nu har jag slagit på det. Ja, bra. Toppen. Ja. Jag tänker att vi kan gå till kapitel 8.1.2 i Colin Knights utlåtande. So if we have a look at 8.1.2 in Colin Knight. Jag skulle vilja ställa frågor om punkten 364 och den börjar här och går över på den här sidan. So I would like to put some questions to you about paragraph 364, which starts at the end of this page and then continues on the following page. Ja. Nu ska vi se här. Här har Knight listat flera punkter som, om jag förstår honom rätt, ingår i struktureringsarbetet och hur lång tid det tar. So as far as I understand, Mr. Knight has compiled a list of different tasks which are part of a structuring job, and also listed how many hours or what time it would take to complete the tasks. Jag skulle vilja veta för de här punkterna vem som utför uppgiften, om det är banken eller arrangören, och om det delar Knights uppfattning om tidsåtgång för de här momenten. So what I would like to hear from you is who would be responsible for completing the separate tasks? Would it be the bank or would it be the arranger? And my second question is whether you share Mr. Knight's estimate of the time it will take. So for a lot of these functions, it would have been the bank, of course. Now, if you would like to gather the prospecti and the performance data of 8 funds, how long does it take to push a button and download a prospectus, which is available online for each one of them? That's number one. And number two, how long does it equally take to download from the fund operator the historical time series? Of course, you can also do so from Bloomberg as well, etc., etc. In general, therefore, this figure of 16 hours for 8 funds might be divided by 4, let's say, and come back down to 4 hours. Många av de här funktionerna skulle då utföras av banken. Om vi tittar på första, att samla in fondprospekten och data över kursutvecklingen, så för 8 fonder, hur lång tid tar det att trycka på en knapp och ladda ner de här prospekten som finns på de här fondernas hemsida? Det är 1, och 2, hur lång tid tar det att få in historiska tidsserier antingen från fondoperatören eller från Bloomberg? 16 timmar för 8 fonder. Jag tycker att det här kan delas på 4, så att det skulle ta 4 timmar. So on the second line, 32 hours for reviewing fund prospecti. Now, since the bank's lawyers would have done that, it is possible that the bank would have asked further questions. I do not wish to necessarily challenge the number of hours, but this is again for the bank to do, not for Oak. Nästa 32 timmar för att granska prospekten, det är något som bankens jurister skulle ha gjort och kanske ha ställt några ytterligare frågor. Så jag inte nödvändigtvis vill ifrågasätta antalet timmar, men det här fortfarande skulle vara en uppgift för banken och inte för Oak. The third line, put together a backtesting and review. Well, speaking from experience, when I constructed on a daily basis the subject transactions on a spreadsheet, it took me 2 hours. So again, we have division by 4. Nummer 3, alltså utifrån mina erfarenheter, när jag har konstruerat de här sakerna, så har jag gjort ett Excel-ark. Det skulle ta mig 2 timmar, så återigen dela med 4. Selection of funds is ultimately, of course, up to the investor. Therefore, it is very hard to express an opinion on whether 4 hours or 4 days of thought
might have been needed by the investor, because it is the investor who is approaching the bank for a reflection of the investor's aims, constraints, wishes, desires. So I cannot really comment on the selection of funds. It's just 4 hours anyway, so in fact it's a bit paradoxical that you actually decide on what your exposure is in 4 hours, but you spend 16 hours downloading the fund prospectus. Moving on. Sorry. Nummer 4, och det är val av fonder, och det är någonting som skulle göras av investeraren, och det är väldigt svårt för mig att säga om det skulle ta 4 timmar eller 4 dagar för investerarna att fatta ett beslut. För det är ju investeraren som har kontaktat banken för att få någonting som motsvarar investerarens mål, begränsningar, tankar, idéer och så vidare. Så själva val av tiden som det krävs för fonder har jag inga kommentarer på. Däremot det som är paradoxalt är att valet av det som man exponerar sig mot tar 4 timmar, och samtidigt så påstås så ska det ta 16 timmar att ladda ner prospekten. Moving on. Draft term sheet will clearly, this is for the bank. This is for no one else, because it will be the bank selling the structure, and the structure must be reflected down to the last detail on a proper document of the bank. Nästa är utarbeta en term sheet, och det här är tydligen ett jobb för banken. Det är banken som ska sälja strukturen, och därför så måste strukturen beskrivas in i minsta detalj i en dokument från banken. The next 2 items, three in fact, I would bundle them together because they have to do with fund manager approvals. So here we have 8 plus 4 plus another 2 hours per fund. So this is 14 hours per fund of what? Of email traffic? Because over 14 hours, those emails must have been several hundred pages long, and I fail to understand why they would be. The pre-advice to a mutual fund that you would like to invest a chunky bit in their institutional share class, for instance, on a date to be determined but also pre-advised, is something that would be welcome with open arms. And of course, people would want to know who you are and, you know, what's going to happen to this and whether you plan to get out quickly or keep it for a long time. What kind of fee structure are you looking to, for instance, launch a separate series of a share class because your size is big and you want to get a better price? Those things. But those things certainly cannot take 14 hours. Nevertheless, of course, they would take a few hours. So it's not that I am challenging the numbers so heavily. It is that the bank would be doing all of that anyway. It's not even anything to do with the investor or the arranger. As long as any arranger or any investor have an idea what they want to invest in, the bank will do everything else. So none of these things here, other than perhaps the first line, because to have some idea what you want to invest in, of course you want to at least peruse some prospectus and look at some past performance. I agree. But everything else is really for the bank. And yeah, sorry. Så de påföljande 2 eller till och med 3 punkterna, de skulle jag vilja bunta ihop, och det här har att göra med fondförvaltarnas godkännande, och jag får ihop det här till 8 plus 4 plus 2, 14 timmar per fond. Och frågan är, vad är det man ska göra på de här 14 timmarna förutom att utväxla några mejl, och på 14 timmar så
borde de här mejlen bli hundratals sidor långa och jag har svårt att se varför de skulle vara det. För att om man får ett tidigare råd om en mutual fund som vill investera i en ganska ansenlig mängd pengar, och om det är något som skulle komma så skulle motparten välkomna med öppna armar. Man skulle givetvis ställa frågor om vem man är och vad det är som händer, om det här är långa, om det är korta positioner, om hur avgiftsstrukturen skulle se ut, om man skulle vilja producera ett separat aktieklass för att få ett bättre pris eller något liknande. Så det är inte 14 timmar. Trots detta så, alltså det skulle ta några timmar. Jag ifrågasätter kanske inte timmarna så mycket i sig, utan nästan hela det här jobbet skulle utföras av banken och inte investeraren och inte arrangören. Så länge investeraren eller arrangören vet vad de vill investera i så sköter banken resten. Så i princip alla de här aktiviteterna med undantag för nummer 1 sköts av banken, och det är klart att man vill läsa prospekten, man vill se historiska data och så vidare, men resten sköts av banken. Moving on to the following page, the first 2 lines, here we have another 54 hours, apply for bank's internal approvals, but this has nothing to do either with any arranger or with any investor. The bank must approve these funds that it is about to buy pieces of because they're going to be its hedges. The bank has to do that internally, as the header says. But why is this something that burdens the arranger or the investor? It is not. This is completely internal, again, to the bank, as is the line below it. And then we come to, sorry, maybe you can, yeah. Och sen så har vi nästa, vi går över till nästa sidan, och de första 2 punkterna som sammanlagt 54 timmar, det här är interna godkännanden av banken, och det här är ingenting som har att göra med vare sig arrangören eller investeraren. Det är banken som måste godkänna det här internt med avseende på fonder som de köper in sig på som hedge, men det är banken som internt sköter den här processen, och det belastar inte på något sätt vare sig arrangören eller investeraren, utan det är intern arbete för banken. Nästa punkt. Moving on to review bank's final terms and clauses. This is again very paradoxical, because if it takes you 4 hours to decide on your exposure, do you then spend 4 times as much time looking at the small print of the bank's term sheet? I doubt it. But ja. Och sen om vi går vidare då till nästa som gäller att stämma av bankernas slutliga villkor och avtalsvillkor. Återigen, det här är någonting som framstår som väldigt paradoxalt, för att om man har tagit 4 timmar på sig att ta beslut om exponeringen man kommer ha, kommer man då lägga 4 gånger så mycket tid genom att titta på det finstilta i bankens avtalsvillkor i term sheets. Moving on, organize execution, but other than a phone call or an email to the bank to inform them, look, we would like to do this deal today, tomorrow, on some fixed date, there is nothing that the arranger or the end investor would have had to organize. The bank takes care of the purchases of its hedges from these underlying mutual fund managers. Nothing to do with the investor.
Och sen om vi tittar på nästa punkt som är att organisera själva verkställandet, utförandet. Så utöver att göra ett samtal eller skicka ett mejl till banken och säga att ja, vi vill genomföra det här imorgon eller på en viss dag, så finns det behov för arrangeraren eller investeraren att engagera sig i det här, utan det här är ju någonting som tas med banken och mellan banken och den underliggande fonden, så det är ingenting som investeraren eller arrangören behöver engagera sig i. And the last item, which is put together traders monitoring spreadsheets. It's a bit unclear. However, if it took me 2 hours to fully backtest the deal from beginning to its designated expiry 2.5 years later, on a daily basis, of course, with a reflection of all of the deal's features, I fail to see why 16 hours are needed here. Ja, och sen om vi tittar på den sista punkten som är att sammanställa tradernas bevaknings spreadsheets, så är det här någonting som framstår lite oklart för mig, men om man har tagit 2 timmar i anspråk för att göra utfallstestning av den här positionen från början genom hela löptiden fram till avslut 2,5 år senare, så vill man ju säkert, det ska ju återspegla då alla särdrag hos fonden, hos det underliggande, men jag kan inte se hur man skulle behöva använda 16 timmar för att göra detta. Ja. Och när banken utför de här uppgifterna, tog banken extra betalt för det här utöver det pris de 4,85 till exempel som de lämnade i det här fallet. And when the bank carried out all these tasks, did they charge anything extra for doing these tasks beyond the 4.85? That was the... No, all these tasks which a bank would have normally performed are included in the 485 because functions such as structuring, legal, etc. do not get billed separately. Nej, för alla de här uppgifterna är sådana som banken normalt sett skulle utföra, och därför så är de inkluderade i det här 4,85, och när det gäller saker som görs av struktureringsavdelningen eller den juridiska avdelningen så är inte det någonting som faktureras separat. I punkten 367 så talar Knight om några indexregler som ska programmeras. Vet du vad han menar? In item 367, Mr. Knight talks about some index rules that are going to be coded. Do you know what he means by that? Mr. Knight worked in a team which inter alia created structures, CPPI mostly, around indices compiled by RBS itself, which reflected various trading strategies. They used to call this business dynamic strategies. This is not a standard derivative in the sense that it doesn't give exposure to something that is fixed, but it is, in a certain other sense, not very different either from the subject transactions, because to the extent the subject transactions had these underlying funds, well, in this case, it would have been, again, the product or the result of some underlying management of some hypothetical portfolio. Now, the claim, however, that for this particular deal, even a single minute of such computer work was needed is, of course, false, because we're not talking about a dynamic strategy here. We are talking about an asset which is listed and trades, and therefore can be hedged eminently without having to look through into the line items making up the portfolio of this asset. I believe, just like I previously mentioned, that it was a slip of the tongue
ETF versus mutual fund on my part, I believe that this is a slip of the tongue on the part of Mr. Knight, because he was thinking too much of the main business of his desk. Ja, Mr. Knight arbetar med en grupp människor som bland annat skapar strukturer, främst CPPI-strukturer, där indexerna sammanställs av RBS och det här är någonting som då återspeglas i tradingstrukturen, och det här är vad vi kallar, eller tradingstrategin, och det här är vad vi benämner dynamiska strategier. Så det här är inte ett standardderivat, för det är inte någon exponering mot något som är fast. Men å andra sidan, i en annan bemärkelse, så skiljer de sig inte så mycket från föremålstransaktionerna i den bemärkelsen att det gäller underliggande fonder, och därför så behöver man titta på resultatet som förvaltaren av det underliggande har när det gäller en hypotetisk portfölj. Och för den här affären så kan jag inte ens se behovet av att lägga 1 minut på att göra det här dataarbetet framför en dator, eftersom det här inte är dynamiska strategistrukturer. Det här är tillgångar som är börsnoterade. Det är en säkring som inte är extraordinär på något sätt, och det finns inget behov av att sitta och nagelfara varenda särdrag av det som ingår i portföljinnehavet. Så att som tidigare när vi pratade om den felsägningen som jag gjorde med ETFer, så tror jag det här är motsvarande felsägning för Mr. Knight. Att han helt enkelt har misstagit sig och istället sagt någonting som är det huvudsakliga verksamheten just på den avdelning där han arbetar. Och när det behövs kodas sådana här indexregler, vem gör det? Banken eller arrangören? And when it is necessary to code this kind of index rules, who would do that coding? Would it be the bank or the arranger? That would be, of course, the bank. It's the bank that produces the quotation of this index. Det skulle självklart vara banken. Det är banken som framställer de här indexerna. Punkten 368. Här skriver Knight att varje fond skulle ta 2 till 3 dagar att kontrollera för banken. Vad är det man ska kolla? Och kan det stämma? So in item 368, Mr. Knight writes that for each deal it would take the bank 2 to 3 days to check it. What sort of checks would need to be done? Well, clearly here it says credit department or team. So to do a credit check, to be honest, is maybe 8, maybe 12 hours to obtain clearly all the published information and to do a VAR, value at risk analysis, or any other type of risk analysis that you might want to bring into play to determine what the maximum loss might be in the case of a credit default, etc., by any one of these participants. This process is reasonably automated in banks because to the extent one has a volatility for a particular asset, well, first of all, if you didn't, you wouldn't be able to write an option on it. So to the extent you have this volatility, there is quite easy to use software that will calculate those potential damages to a specified level, a specified confidence interval, as we say. So it is not as if one has to manually peer through a lot of numbers on some annual report. Even if it were that, well, would it take, how much does Colin claim? 3 days. Well, yes, if you were to look in an old style annual report, it might take 2 days, that's okay. But again, the bank would do that, not the arranger. Let's be perfectly clear about that.
Ja, här hänvisar ju Colin Knight till att det skulle vara kreditvärderingsavdelningen eller den arbetsgruppen som skulle göra den här kreditvärderingen. Och uppriktigt sagt skulle det ta då 8-12 timmar för att kunna ta reda på alla de här offentliggjorda uppgifterna. Ja, när det gäller VAR-analysen och annan riskanalys som man behöver göra då för att kunna fastställa vad den maximala potentiella förlusten skulle vara om till exempel det blir nödlidande eller att betalning uteblir. Ja, det här är ju en process som till största del har blivit automatiserad hos bankerna. För att om det är så att man har en tillgångsvolatilitet och om man inte har en volatilitet angiven för tillgångar då kan man inte skriva en option på den. Men om man då har den så är det så att man har utvecklat mjukvara som kan användas för att beräkna den potentiella skadan som skulle uppstå och vilken nivå den skadan skulle uppgå till. Så det här är inte någonting som man behöver göra manuellt genom att sitta ner och lägga flera timmar på att granska årsredovisningar och även om så vore fallet skulle det ta 3 dagar att granska dessa årsredovisningsrapporter. Ja, kanske om det är den gamla stilen av årsredovisningar så skulle det kanske ta så lång tid. Men återigen, låt oss vara väldigt tydliga med att det är bankerna som skulle göra detta, inte arrangeraren. Du skriver, och du har också sagt att institutionella kunder inte använder mellanhänder. Är det korrekt? You write in your opinions, and you've also made this statement here that institutional clients do not use intermediaries. Is that correct? Of course, they don't. Självklart, nej, det gör de inte. Har du tagit del av Ibrahim Madanbeys utlåtande? Har du tagit del av Ibrahim Madanbeys utlåtande? Have you read the expert opinions presented by Mr. Ibrahim Madanbey? Mm-hmm. Han har tagit upp... Ja, det har jag. Förlåt. Ja. Han har tagit upp 3 transaktioner där det verkar förekomma arrangörer. Går det att säga vad det här är för transaktioner? He's addressed 3 transactions in which there appear to figure arrangers. Is it possible to determine what kind of transactions these are? It is possible to determine that they are not institutional transactions by looking at the fact that 2 of them were dealt out of a Swiss private bank, and the third one was dealt out of something called Siraj Capital, which appears to be some kind of a wealth or asset management firm. Det är möjligt att fastställa att dessa inte är institutionella transaktioner genom att titta på vad de var. 2 av dem utfördes genom en schweizisk privatbank och den tredje utfördes genom Siraj Capital som verkar vara någon slags förmögenhetsförvaltningsfirma. Du sa nyligen, bara för några minuter sedan, att Colin Knight jobbade med CPPI på RBS. Vad är en CPPI? So you just recently, just a minute or so ago, said that Colin Knight worked with CPPIs at RBS. What is a CPPI? CPPI is a very old recipe for achieving protection in a portfolio and flooring its value to some chosen level. It predates options trading. It is several decades old, and it is based on the simple precept that if you buy an asset but it starts moving against you, you should disinvest. The more the asset falls, the more you should disinvest and put the money in interest-bearing bonds, so that by the stipulated end of the investment horizon you have in mind, those bonds would have grown in value due to compounding of interest to make back your losses. This way, over a period of time,
you could claim that you have protected your capital because even though the risky asset lost you some money, the bonds made it back for you, but over time, of course. That's CPPI. CPPI är någonting som är ett väldigt gammalt recept på att uppnå skydd för en portfölj där man bestämmer ett visst värdegolv som man ska ha, en viss nivå som inte får brytas, och det här med CPPI är någonting som existerade årtionden innan optionshandeln började, och det är helt enkelt så att om man då köper en tillgång och tillgången börjar, kursrörelserna för tillgången rör sig mot dig och börjar falla, då ska du avveckla delar av ditt innehav i den här tillgången och använda då pengarna för att istället investera dem i räntebärande obligationer. Och så ska man då ha för sikte den slutpunkten på horisonten som man har tänkt för sitt innehav. Och under den här tiden, allt medan tiden går, så kommer då obligationens värde gå upp på grund av att räntan ökar. Det blir ränta på ränta. Och på det här sättet då så kan man då kompensera för den förlust man har lidit på tillgången. Med den här riskabla tillgången så har man förlorat pengar, men i och med att man då har dragit ut en del pengar från det här innehavet och investerat i de här räntebärande obligationerna, så har obligationerna lyckats gottgöra då för den förlusten man har lidit över tid, och det här är vad en CPPI är. Kanske en något förenklad fråga, men är en CPPI en kapitalskyddad produkt? Perhaps it's oversimplifying it a little bit, but would you say that CPPI is a capital protected product? CPPI aims to protect capital. It is not, strictly speaking, a capital protected product. It's not a product. It is a trading algorithm, a recipe which aims to protect investment of capital in a risky asset. A capital protected product is typically a structured note where you invest 100 and it returns 100 plus the payoff of some derivative. The aim of both, of course, is to safeguard the investor's investment. Ja, alltså en CPPI har som syfte att skydda kapital, men man kan inte säga att det är en kapitalskyddad produkt, för det är inte en produkt utan det är snarare en algoritm, ett recept på hur man ska uppnå det här beskyddet. När det gäller en kapitalskyddad produkt så är det ett strukturerat värdepapper där man då gör en investering på 100 och så förväntar man sig att få en avkastning på 100 vid löptidens slut, plus då eventuella ytterligare utbetalningar som har uppstått längs vägens gång. Men syftet med båda är att skydda investerarens investerade kapital. Och i början av produktens livslängd, när banken ska hedgar man lika mycket i en CPPI som man hedgar i till exempel en emitterad option. So in the beginning of the lifespan of the product, when you want to hedge, do you hedge as much in a CPPI as you would hedge in an issued option? No, the ratio. This is the bank to that. Yeah, the ratio is approximately 2-to-1, meaning in a CPPI you begin with full investment in the underlying risky asset and you start disinvesting as it starts dropping and investing in bonds. In an at-the-money, as we say, option, such as the subject transactions, the initial investment into the underlying asset by the bank as a hedge would be 50 to 55% of the notional amount, not 100. Nej, jag skulle säga att förhållandet är 2 till 1. Att
i en CPP i början så investerar man fullt i den underliggande riskfulla tillgången och sen så börjar man ta ut investeringar om tillgångens värde faller och investerar det i obligationer. I optioner som så kallade money-optioner som vi har här som är då produkter i frågan så är den initiala investeringar i underliggande tillgångar, det vill säga bankens hedge, den ligger på 50-55% av nominellt värde och inte 100%. Vad är gap risk? What is a gap risk? Gap risk is the risk that the product provider, manufacturer, is faced with if the divestment from the product, or in the case of an option, the change in the position being held, could not happen at the price that the model dictated, but due to some extreme event, such as, for instance, a discovery of accounting fraud, Madoff, that type of thing, the underlying asset, it drops precipitously and immediately, and therefore could not be rebalanced prior to hitting that rock bottom price. The only entity suffering in such a case is the bank, because the bank must still honor its commitment to the investor to protect capital, whether through CPPI or whether on an option-based approach, but the bank is left holding an asset that can no longer perform the role of hedge, as analyzed yesterday. Therefore, the bank will suffer very sharp losses, especially in the case of CPPI, not only because the exposure is double, at least initially, relative to that of an option, but also because the nature of underlying assets that are mostly used in CPPI are precisely those for which no one would dare to write options. They tend to be there for hedge funds primarily, because you don't really write options on hedge funds. Why? Because they violate the Black-Scholes model. They cannot be continuously or continually traded. So the only way to have an investment in something quite risky, and I mentioned Madoff again, a hedge fund, is to do a CPPI. But there, the gap risk, because hedge funds are rather non-transparent operations, they are not listed, they're not subject to the audit and to the publishing of accounts, like, for instance, the mutual funds in this case, or ETFs, or any blue chip listed stocks. Because of that, there is always the risk of accounting fraud and of hidden excessive leverage, which can shut a fund down. We saw recently, again, over the last 3 weeks in the market, this Archegos case, where all of a sudden everything blows sky high. In CPPIs, therefore, gap risk is very prominent, and it creates the need for a buffer. Gap-risk är en risk som kan inverka för parten som tillverkar, som har tillverkat en produkt, och om när man säljer av den här produkten så blir det det blir en option, det byte av positioner, och man kan inte sälja av vid ett pris som har förutspåtts av modellen på grund av någon slags extrem extern händelse, såsom bedrägeri, Madoff och liknande, och den underliggande tillgången faller snabbt eller faller kraftigt och omedelbart, och man hinner inte återbalansera innan den slår i botten. Banken.
Det är banken som lider. Ja, just det. Och banken då lider, eller det är banken som tar skada oavsett om man har skyddat sitt kapital genom ett CPPI eller genom ett optionsförfarande. Och då kan inte banken så att säga använda den här tillgången till att hedga, och det var så som vi pratade om igår, och det innebär att banken har särskilt stora förluster, speciellt med avseende på CPPI-er. Det beror inte bara på att exponeringen är dubbelt så hög jämfört med en option, utan också det har att göra med att merparten av de underliggande tillgångar som används i CPPI-en, just det, kan inte skriva för att skriva optionen, eller optioner kan skrivas i hedgefonder, och anledningen att man inte kan skriva optioner på hedgefonder eller skapa optioner i hedgefonder är för att det bryter, eller det motsvaras inte av Black-Scholes-modellen. Det är någonting som kan handlas kontinuerligt eller liksom genomgående, inte kan handlas kontinuerligt genomgående. Och när man investerar då i riskfulla underliggande tillgångar, och jag tog upp exemplet med Madoff och med CPPI, är att den här gaprisken finns för hedgefonder eftersom de inte är transparenta, de är inte listade, de inte revideras på samma sätt som till exempel mutualfonder eller ETFer eller diverse blue chip företag, och därför Så kan man riskera redovisningsbedrägeri. Ja, just det. Och därför vid ett redovisningsbedrägeri så kan man riskera att hävstången är för hög, och det här har också med det som har hänt de senaste 3 månader med Archegos, som tolkaren fattade rätt, där allting plötsligt exploderade i ansiktet på investerare, och därför den här gap-risken väldigt betydande, och för att hantera den så behövs det en buffert. Då tror jag att vi är framme vid lunch. Ja, jag kan säga att jag har 8-10 frågor kvar. Ja, så att då vet vi. Och det får vi fortsätta med klockan 10. Ja. Före lunch så angav du att gaprisken är stor i en CPPI. Förlåt, vilken risk har du? Ja, förlåt. Okej, jag tar om det då. Före lunch så angav du att gaprisken är stor i en CPPI. Hur påverkar gaprisken en investmentbanks marginal i en CPPI jämfört med en option? Before lunch, you mentioned that the gap risk in a CPPI is substantial. How would the gap risk affect the margin of an investment bank in a CPPI compared to that of an option? The margin would be a multiple of that on an option. Marginalen skulle vara en multipel av den för en option. För en CPPI som har en löptid om säg 5 år, vad hade marginalen varit för gaprisken? For a CPPI with a tenor of, let's say, 5 years, what would the margin be for the gap risk? It would easily be between 10 and 20%. Det skulle ligga mellan 10 och 20%. Går det enligt din uppfattning att jämföra marginalen i en CPPI med marginalen i en option? Is it possible to compare the margin of a CPPI to the margin of an option in your opinion? No. Nej. Då skulle jag vilja snabbt också använda presentationsutrustningen. And I would also like to switch on the screen to bring some documents up there. Ja.
Så då är vi i Colin Knights utlåtande punkten 257. So here we're looking at Colin Knight's expert opinion, paragraph 257. Här skriver Knight att RBS tog en förlust om 1 miljard brittiska pund när Madoff arresterades. Vet du vad det var för produkt som orsakade den här förlusten? Here it says that RBS took a loss of 1 billion British pounds when Madoff was arrested. Do you know which product it was that caused this loss? It was a CPPI. Det var en CPPI. How do you know? I was there, working there, and a member of management as well. Ja, jag var där, jag arbetade där och jag kommer ihåg förvaltningen också. Ja, och jag var en del av ledningen också. Förlåt, tolken hörde fel. Jag ber om ursäkt för det språkmisstaget där. Det är lätt att halka dit. Det kommer nog inte vara den sista heller. Okej. Och så för att sammanfatta slutligtvis så har vi 3 frågor. Enligt din uppfattning var Oaks avgift marknadsmässig? So to summarize, finally now we have 3 remaining questions. In your opinion, was the Oak fee margin in line with the market? No, there should have been no fee, and therefore the fee is shockingly big and certainly not in line with any market. Nej, det borde inte ha förekommit något arvode och av den anledning så är arvodet chockerande stort och det är definitivt inte i linje med marknaden. Har transaktionerna genomförts på ett sätt som är i enlighet med marknadspraxis? Have the transactions been done in a way that is in accordance with common practice on the market? No. Nej. Och om jag lämnar ordet lite mer fritt till dig utifrån din erfarenhet, om du skulle beskriva vad som har hänt i de här transaktionerna, hur skulle du beskriva det? So if I let you describe things in your own words more, on the basis of your experience, how would you describe what it is that happened with these transactions? My impression of this case is that an entity was unnecessarily interspersed between 2 other entities which should have been negotiating directly. And that entity which was interspersed made a shockingly big, as I called it, margin. So this creates an enormous question mark in my head as to why. That's my impression. Ja, min uppfattning är att här är det en aktör som på ett onödigt sätt har spridit sig över 2 andra aktörer som borde ha stått i direkt kontakt med varandra och förhandlat med varandra direkt. Och därför så anser jag att den här aktören har tagit ut en marginal som är chockerande stor och det här är ett frågetecken för min del. Jag kan inte förstå varför. Tack. Nej. Då är vi klara. Och då ska vi höra om det finns någon av försvararna som vill ställa fråga. Advokat, varsågod. Hej, mitt namn är Thomas Olsson och jag företräder David Persson som var försäljningschef på Svensk Fondservice. Hello, my name is Thomas Olsson and I represent David Persson who is the head of sales at Svensk Fondservice. Och jag ska också säga det att i Sverige så brukar vi använda förnamn och jag undrar bara om du är bekväm med om jag säger Phoebus. And can I also just ask, in Sweden we normally address people by their first names and would you be okay with me calling you Phoebus? Ja, visst. Ja, tack. Och då tänkte jag börja med att ställa några kontrollfrågor bara kring uppgifter som jag antecknat för att försäkra mig om att jag uppfattat dig rätt. Och det första jag tänkte fråga dig om det var en anteckning där jag noterade att du sa att UCITS-fonder alltid är jämbördiga motparter. Är det korrekt uppfattat? Thank you very much. So I would like to just ask some clarifying questions because of the notes that I've taken, just to make sure that I've understood what you've said correctly. So the first question that I would like to ask you is that
As I've noted it down, you said that UCITS funds are always eligible counterparties. Have I understood that correctly? Correct. Just that. Och hur vet du det? And how do you know that? Because the regulator prescribes that. För det föreskrivs av tillsynsmyndigheten. Och då antecknade jag också att du sa att UCIT-fonder då i egenskap av jämbördiga motparter kan omge sig med rådgivare, men de agerar aldrig via mellanmän när de gör den här typen av affärer som vi diskuterar i det här målet. Var det också rätt uppfattat? And then I also noted down that you said that UCITS funds as eligible counterparties can retain the services of advisors, but they never make use of any intermediaries in this type of transaction that are the subject transactions. Have I understood that correctly? Ja. Så om en rådgivare till en UCIT-fond skulle föreslå en transaktion där det finns en mellanman, så borde enligt din uppfattning ledningen för UCIT-fonden avböja det förslaget. Är det en korrekt slutsats? So if an advisor to a UCITS fund suggests a transaction which includes an intermediary, then in your opinion the management of that UCITS fund should reject that proposal. Is that your understanding? Should reject that proposal, yes. Ja, de borde avstå från det, ja. Och i den delen då, känner du till att en UCIT-fond enligt svensk lag inte kan ingå några avtal överhuvudtaget? Do you know that a UCITS fund pursuant to Swedish law is not able to enter into any agreements at all? A UCITS fund under MiFID, and I would think that MiFID applies here, is able to enter into all manner of agreements. En UCITS-fond som står under MiFID, och jag gör antagandet att MiFID är applicerbart på det här, har möjlighet att ingå alla möjliga slags avtal. Så det är din uppfattning att en UCIT-fond i Sverige har möjligheter att ingå egna avtal? So in your opinion, a Swedish UCITS fund could enter into agreements as a Under European regulation, yes. Enligt europeisk lagstiftning, ja, eller regler på EU. De fonder som är aktuella i det här målet, har du någon uppfattning om hur administrationen av de fonderna var organiserad? The funds that pertain to this case, do you have any understanding of how the administration side of those funds was organized? The concept of fund administration, maybe there is a linguistic issue here, because the administrator of a fund is responsible for calculating net asset value and servicing investor subscription and redemption requests. Perhaps I am misunderstanding the question. Ja, alltså det kanske är något språkligt fel här när det gäller administrering när det gäller fondadministration. För en fondadministrator är någon som har ansvar för att räkna ut navet och även behandla förfrågningar från investerare när det gäller inlösen och täckning. Mm. Om jag säger så här då, vem var det som ingick avtalen om köpen av de aktuella warranterna? So if I put it like this instead, who was responsible, or rather who was it that entered into the agreement to buy the warrants in question? My understanding is that Oak bought from the banks and sold to SFS. Min uppfattning är att Oak köpte från banken och sålde till SFS. Okej. Då ska jag övergå till att ställa några frågor med ledning lite av din CV här. Du har ju fått väldigt mycket frågor tidigare av Pensionsmyndigheten, men jag hade bara några kompletterande frågor. Okay, so now I will proceed to ask you some questions regarding your CV. You've already answered a lot of questions from the Pensions Authority, but I do have some additional questions I would like to go. Och då blir det först ytterligare en sån här kontrollfråga. Jag antecknar att du
uppgav att när du lämnade investmentbankerna så övergick du till att bli mer eller mindre portföljförvaltare istället. So this is just another one of those clarifying questions. According to my notes, as I understood it, you said that when you left the investment banking side of things, you became more or less a portfolio manager. Det stämmer. Och som jag uppfattade så det första förvaltningsbolaget som du började på, det var nog ett företag som hette Generation 3 Family Partners Crime.se. And as I understood it, the first management company that you started working with was called Generation 3 Family Partners Limited and AG. Correct. Stämmer? Och då Not as portfolio manager. Men inte som portföljförvaltare? Okej. Och så antecknar jag också att i det företaget så blev det aldrig några investeringar på grund av att någon avled. Är det också korrekt? And I've also written down that in that company no investments ever came to be made because of the passing away of a certain individual. Is that also correct? Exactly. Ja, This is why I never got the chance to work as a portfolio manager. Ja, och det är det här som är anledningen till varför jag aldrig fick tillfälle att arbeta som portföljförvaltare. Nej, och hur kommer det sig att det inte blev några investeringar på grund av att den här personen avled? Okay, and why was it that there were never any investments for the reason that this person passed away? The company was looking forward to the family of this individual to introduce high net worth individuals. Leading up to the death of this individual, there were, as you can imagine, certain family feuds, and no one was paying any attention to promoting this business. So we never found any clients up until, the point I left, and also subsequently for asset management. Ja, det var ju så att det här bolaget såg fram emot att familjen till den här individen skulle presentera bolaget till extremt förmögna personer. Och i det som skedde kring dödsfallet, som ni kan föreställa er, så blev det en del familjefejder som ägde rum och därför så var det ingen som hade möjlighet att ägna någon uppmärksamhet till att marknadsföra den här affärsverksamheten. Så att det blev inga kunder förrän jag lämnade bolaget och sedan gick vidare till kapitalförvaltning. Men betyder det i så fall att de arbetsuppgifter som anges här i ditt CV, liquidity management och så vidare, är arbetsuppgifter som du aldrig utförde? But does that mean that the job description stated here on your CV, such as liquidity management, etc., are tasks that you never performed as part of this employment? No, liquidity management is not the same as asset management or portfolio management. When you are advising an investor on, for instance, a telecom deal, in fact here in the Nordics, or when you are advising another investor on an oil and gas deal, liquidity management means ensuring that cash flow, when needed, will be available. This is not portfolio management. Nej, alltså att förvalta likviditeten, det är inte samma sak som att vara kapitalförvaltare eller portföljförvaltare. Utan det handlar om rådgivning till investerare, till exempel om det är en telekomaffär, till exempel här i de nordiska länderna, eller till exempel om man vill ge rådgivning till någon som försöker sy ihop en affär inom olja och gas, så handlar likviditetsförvaltning om att försäkra sig om att det finns tillgängligt kassaflöde när det här behöver vara tillgängligt. Så det är inte samma sak som portföljförvaltning. Mm. Anledningen till att jag frågade var att jag noterade att du hade angivit att du var anställd på det här företaget mellan mars 2010 och maj 2012. Och när du nog nämnde att det aldrig blev några investeringar så blev jag lite nyfiken på vad dina arbetsuppgifter var under den här perioden.
och vad företaget sysslade med. Okay, because the reason I'm asking the question is that I noticed that you said on your CV here that you were employed by this company from March 2010 until May 2012, and then when you went on to mention that no investments came to be made, that made me slightly curious as to what you did during the time of your employment and what the company did during the time that you were employed with them. The company, in addition to its dream to offer portfolio management, offered business advisory. I worked specifically on the two deals I mentioned. One was telecom in the Nordics. The other one was offshore oil and gas in the Mediterranean. And this was with specific high net worth individuals who were clients of the company. This is business advisory. This is corporate finance, another way to look at it. Ja, alltså det här bolaget hade som verksamhet utöver de här ambitionerna att syssla med portföljförvaltning, att de gav affärsrådgivning. Så att jag under tiden vid bolaget arbetade med de här två affärerna som jag nämnde tidigare, den här telekomaffären i Norden och även havsbaserad olja och gas i Medelhavet. Och då arbetade jag särskilt med kunder som hade stor förmögenhet, så att det här var en verksamhet som hade att göra med att ge affärsrådgivning och företagsfinansiering. Och sen har jag noterat då att i juni 2012 så började du på ett företag som heter Green Shoots Capital GmbH. And then I noted that in June 2012 you began work with a company called Green Shoots Capital GmbH. Och min fråga till dig då är, finns det en person som heter Dennis Nagy eller Nagy knuten till det här bolaget? So my question for you is there a person called Dennis Nagy or Dennis Nagy connected to this company? To Green Shoots Capital, no. Inte kopplad till Green Shoots Capital, nej. Och finns det någon person som heter Sebastian Schäfer kopplad till Green? Correct. And is there a person called Sebastian Schäfer? Ja, det stämmer. Green Shoots Capital is Sebastian Schäfer, yes. När det gäller Green Shoots Capital, då är det Sebastian Schäfer. Och sen så har du redogjort lite för fortsättningen här då. Men om jag frågar så här. Är Dennis Nagy eller Sebastian Schäfer kopplade till Steppenwolf Capital GmbH? Then you've explained a little bit about the continuation, but let me ask if Dennis Nagy or Sebastian Schäfer are connected to Steppenwolf Capital. Only Sebastian Schäfer, not Dennis Nagy. Bara Sebastian Schäfer, inte Dennis Nagy. Och hur förhåller det sig med RMS Wealth AG? Är Sebastian Schäfer eller Dennis Nagy kopplad till det bolaget? And what about RMS Wealth AG? Is either Sebastian Schäfer or Dennis Nagy? Dennis Nagy was one of two shareholders of RMS Wealth. Dennis Nagy var en av två aktieägare i RMS Wealth. Och sen vet jag att Dennis Nagy är väl också kopplad till Dolphin Financial Ltd och Arcadia Asset Management AG som är de två sista arbetsgivarna på din CV. Är det korrekt? And I also know that Dennis Nagy is affiliated with Dolphin Financial Limited and Arcadia Asset Management. The former is correct, the latter is not correct. Den första stämmer, den senare stämmer inte. Och din roll på Dolphin Financial Ltd nu igen? So what was your role at Dolphin Financial Limited? To advise the board, which consisted inter alia of Dennis Nagy and two other individuals, on strategic aspects of the business, mostly business development, and to assist the investment management team in positioning correctly in the markets as an investment advisor in a sense. Det var att ge rådgivning till
styrelsen som bestod av Dennis Nagy och 2 andra personer. Då var jag rådgivande till dem när det gällde strategiska aspekter på affärsverksamheten och affärsutveckling. Och sen var jag även behjälplig till gruppen som jobbade med investeringsförvaltning för att se till att de intog korrekta positioner på marknaden, så att det var som en slags investeringsrådgivning, kan man säga. I din CV så har du skrivit Investment Committee Member. Vad var det för funktion? On your CV it says Investment Committee Member. What was that role? What I just mentioned, to advise the investment team as part of the investment committee what to do. Det var precis det jag sa, att ge rådgivning till investeringsgruppen och investeringskommittén kring vad de borde göra. Mm. Och så står det också discretionary portfolio management. And it also says discretionary portfolio management. This is what the firm did inter alia. Ja, det här var bolaget gjorde bland annat. Och ingick det i dina arbetsuppgifter att diskretionärt förvalta portföljer? And was it part of your job description to manage portfolios, discretionary management of portfolios? My job description was to be a member of the investment committee, as I write, and therefore we as a committee would come up with the investment decisions. Our traders would execute the trades. Jag var medlem av investeringskommittén som det står på mitt CV, och som sådan så kom vi som kommitté fram till investeringsbeslut som vi fattade, och sen var det de som var traders som utförde dessa investeringar. Och sen står det också angivet business och systems development. Vad ingår i den beskrivningen? And then you've also said business and systems development. What was part of that? For regulatory systems such as appropriateness and suitability, which the firm developed from ground up, I advised on a series of questions, metrics, and how scores could be composed in order to be regulatorily compliant with these directives. This is a computer system, therefore, which automates on the basis of replies to questionnaires whether a client faced with an investment, whether that investment is suitable and appropriate for the client. It is about the risk profiling of clients. This is an example of a system. Ja, när det gäller system som hanterar regelverk och förordningar så handlar det om att bedöma lämplighet och om det är passande. Och dessa system utvecklades av bolaget från scratch, och då så var det så att jag hade en rådgivande funktion när det gällde ett antal olika frågor som skulle ställas, olika mått som skulle användas, hur man skulle sätta ihop betyg så att man kunde komma fram till en rating, och det här handlade om att se till att man hade regelefterlevnad gentemot regler, förordningar och direktiv. Och det här var ett bolagssystem som automatiserade den här processen. De använde sig av frågeformulär, och då kunde man komma fram till huruvida en investering var lämplig för en viss kund. Man kunde ta fram riskprofilen hos en viss kund, och det här är ett exempel på ett sådant system. Och slutligen i den delen då så har jag noterat att i ditt utlåtande som är dagtecknat den 29 oktober 2020 så har du angett att det här är ett pågående uppdrag. Det är väl korrekt? And then I've also noticed that in your expert opinion dated the 29th of October 2020, you say that this is an ongoing task. Is that correct? As of 2020, it still was. Yes. Ja, vid 2020 så var det fortfarande så. Are we referring to Dolphin Financial as a firm? Or to my role? Pratar vi om Dolphin Financial som bolag eller min roll hos dem?
Vi pratar om det som står i utlåtandet och jag har väl uppfattat det som att det är din roll i Dolphin Financial Ltd. Well, we're talking about what it says in the expert opinion, and as I've understood it, that's your role at Dolphin Financial Limited. At Dolphin Financial, my role came to an end in June of 2020. My role has continued in the corporate group, which also bears the name Dolphin across various entities, again advising on investments. But I get paid out of a different company. Ja, när det gäller Dolphin Financial Limited så upphörde min roll hos den juridiska personen i juni 2020, men jag fortsätter arbeta inom bolagskoncernen och det är flera olika bolag inom koncernen som också har namnet Dolphin och där ger jag investeringsrådgivning, men jag får inte betalt från det bolaget utan från ett annat inom koncernen. Mm. Och vet du hur det har gått för Dolphin Financial UK Ltd? And do you know how Dolphin Financial UK Limited has performed? Well, Dolphin is under quite a bit of trouble in the UK because the UK regulator perceived that there was some conflict of interest in the fact that Dolphin invested certain client assets in debt instruments that were related to the Dolphin Group. The firm explained that it had obtained the clearance and permission of its clients to do so and showed the relevant letters to the FCA. The FCA nevertheless thought that policies and procedures at Dolphin should be significantly reinforced and entered the firm into a regime of closer monitoring together with the monthly feedback to be provided to the regulator regarding these revampings of policies and procedures. This happened in November of 19 and this has continued up until March of 2021 when Dolphin was summarily prohibited from engaging in regulated activity by the FCA. Ja, det är ju så att Dolphin det har uppstått en hel del bekymmer för dem i Storbritannien för att det är så att tillsynsmyndigheten i Storbritannien uppfattade att det förelåg en jämsituation eller intressekonflikt hos Dolphin när de hade gjort investeringar i vissa av deras kunders tillgångar, att de hade gjort investeringar då i skulder brev som hade anknytning till Dolphin-koncernen. Och då är det så att Dolphin har bolaget har förklarat att de hade fått godkännande och fått grönt ljus från sina kunder att göra de här placeringarna och även uppvisat ett brev till den brittiska tillsynsmyndigheten som visar på detta, men de tog inte deras ord för det utan istället så har man upprättat ett system där man har väldigt nära bevakning av Dolphins förehavanden och det krävs att de på månadsbasis ger återkoppling till tillsynsmyndigheten under tiden som de gör om sina policies och interna processer. Och den här perioden inleddes då november 2019 och har pågått fram till mars 2021 när det blev så att beslutet fattades av den brittiska tillsynsmyndigheten att Dolphin summariskt skulle förbjudas från att delta i aktiviteter som står under tillsynsmyndighetens tillsyn. Så det är riktigt alltså att den brittiska finansinspektionen FCA sedan i vart fall november säger du, men om man läser i beslutet så var det den 24 december 2019 har övervakat Dolphins verksamhet. But is it correct that the FCA since November, as you said, but if you read the decision, it's dated December 24th, 2019, that the FCA has been
monitoring Dolphin's activities ever since? Certainly, I mentioned that, of course. Ja, absolut. With monthly reporting, yes, of course. Ja, med månatliga rapporter. Ja. Och är det också korrekt att Finansinspektionen, FCA, meddelade sanktioner mot Dolphin den 12 mars 2021? Is it also correct that the FCA sanctioned Dolphin on the 12th of March 2021? I just mentioned that they prohibited the company from engaging in any further regulated activity until further notice. Yes. Ja, det är precis det jag sa. De förbjöd bolaget från att delta i någon tillsynspliktig verksamhet tills vidare. Och precis som du också nämnde så handlar det om att allvarliga misstankar om att man har gjort affärer i strid mot intressekonflikterna. Men i beslutet står också att man har serious concerns angående financial crime control. Just like you mentioned that there were serious suspicions regarding the conflict of interest, but also the decision also says that there are serious concerns regarding financial crime controls. I am fully aware of the FCA announcement. I am not aware what they are referring to because we have not had any issues with compliance. Jag känner, to the extent I know. Jag känner till FCAs beslut. Jag vet inte riktigt vad de refererar till för att så vitt jag vet så har vi inte haft några problem med avseende på regelefterlevnad. Så om man sammanfattar det här lite så skulle man då kunna säga att sedan oktober 2009 så har du inte arbetat på en investmentbank. But to summarize this a little, one could say that you have not been working as an investment bank since October 2009. Correct. Och istället fick du ett erbjudande som du inte kunde motstå i ett företag där det inte skedde några investeringar. Instead, you received an offer which you couldn't refuse from a company which ultimately didn't make any investments. Correct. Och avslutningsvis då så har du sedan december 2018 varit verksam i ett finansiellt företag som har stått under övervakning av Finansinspektionen sedan december 2019 och som i princip har förbjudits att bedriva sin verksamhet i mars 2021. And that since December 2018 you were employed by a financial company which has been monitored by the FCA since December 2019 and was more or less prohibited from operations from March 2021. Correct. Stämmer. Och mot den bakgrunden tycker du själv att du är lämplig och uttalar dig om andra företags affärer och regelefterlevnad? But do you believe that, considering all of that, would this make you suitable to make statements about other companies' deals and compliance? I do not stand accused of anything at all, nor do I have any threat in my professional life of standing accused, because my role was that of an advisor, not an employee. I received, of course, a stipend for my advisory services. I had no work relationship in the UK. I offered my services out of Switzerland, which I continue to do, to the corporate group. And the fact that the regulator may have a variety of issues with the policies and procedures of a wealth management entity has nothing to do with whether I am qualified to prefer an opinion and an analysis of the subject transactions. Jag står inte anklagad för någonting och jag är inte heller under något hot av att bli anklagad för något, utan jag utförde min roll som rådgivare. Jag var inte anställd, för givetvis så blev jag kompenserad för mitt arbete som rådgivare, men jag utförde mina tjänster åt koncernen från Schweiz, och det faktum att den brittiska finansinspektionen FCA har olika synpunkter på policyer och procedurer hos hos ett företag som jobbar med
förmögenhetsförvaltning är det på inget sätt hindrar mig eller diskvalificerar mig från att ge utlåtanden och genomföra analyser av transaktioner som de som är i fråga här. Då tackar jag för att du har svarat på frågorna, Fibus. Jag har inga fler frågor. Thank you for answering my questions. No further questions. Tackar. Vi gjorde lite om, det blev så här första raden nu. Är det några frågor från Alexander Ernstbergs försvarare? Nej, tack. Nej. Olle Markussons försvarare? Nej tack, ingen fråga. Nej. Och Johan Bergsgård? Alla? Nej, det behövs inga frågor till Fibus teologi. Nej. No questions. Hur är det med åklagaren? Några frågor? Nej. Pensionsmyndigheten, någonting ytterligare? Vi bara... Ja, jag förstår. Inga frågor. Inga frågor. Då. Och så lämnar jag över ordet till advokat Johansson. Varsågod. Tack så mycket. God morgon, Colin. Good morning, Colin. Jag tänkte börja med att fråga dig så här. Har du läst igenom ditt skriftliga utlåtande inför idag? Let me start by asking you the following. Did you review your written report prior to this hearing? Yes. Ja. Yes. Står du fast vid de slutsatser som du ger i utlåtandet? Do you still maintain the conclusions which you gave in the report? Yes. Ja. Finns det något som du vill ändra eller tillägga i ditt utlåtande? Is there anything you would like to add to your report? Or is there anything you'd like to change in your report? There is one typo I noticed when I put together the presentation. I will highlight that when we come to it. Ja, det finns en felskrivning som jag noterade när jag satte ihop min presentation och jag kommer att ta upp den när vi kommer dit. Då kommer du, om jag förstår saken rätt, att ha en egen presentation varpå jag kommer att ställa ett antal frågor när du är färdig med den. So as far as I understand, you will hold a presentation and I will put some questions to you after you conclude the presentation. Yes, that's right. Bra, då lämnar jag fältet fritt till dig, Colin. Good, I pass the word to you, Ms. Knight. Okay. My name is Colin Knight. I am here today to give my presentation on my expert report. Please let me have any questions later on that you have. Ja, hej, mitt namn är Colin Knight och jag ska hålla en presentation i anslutning till saken i utlåtandet som jag lämnat in och jag svarar gärna på frågor efter att presentationen är klar. This presentation is intended to generally summarize the opinions of and the expert report of Colin Knight, myself, dated 8th of March 2021. Syftet med den här presentationen är att sammanfatta slutsatserna från mitt eget utlåtande daterat 8 mars 2021. Table and chart numberings in this summary refer to numberings in the expert report unless otherwise stated. Numreringar på tabeller och diagram motsvarar numreringen på tabeller och diagram i utlåtandet om inget annat anges. This summary is not meant to represent a totality of the expert report or my opinions. Tanken med den här sammanfattningen är att den inte ska representera hela mitt utlåtande eller alla mina slutsatser. I, Colin Knight, am an expert in trading and structured products. Between 2002 and 2012, I structured and traded roughly 200 plus fund-linked structured products and a smaller number of equity derivatives products. Jag, Colin Knight, jag är en expert på
handlade och strukturerade produkter och mellan 2002 och 2012 strukturerade och handlade över 200 fondlänkade strukturerade produkter och ett mindre antal av aktiederivatprodukter. Products were traded both as OTC options and structured products, warrants, notes and certificates. Och produkterna handlades både som OTC-optioner och strukturerade produkter, warranter, instrument och certifikat. My experience is based on my time at Dresdner Kleinwort Wasserstein Bank, at ABN AMRO Bank and at Royal Bank of Scotland. Primecrime.se. Och mina erfarenheter är grundade på mitt arbete på Dresdner Bank, ABN AMRO Bank och Royal Bank of Scotland. Whilst my roles have generally been based in London offices, from time to time I have travelled to meet clients. För det mesta så har jag utfört mitt arbete från Londonkontoren, men då och då har jag rest till andra platser för att träffa kunder. Counsel for Allra Pension have requested me to review 2 investment securities transactions entered by Gustavia in 2012 in its capacity as fund management company for 3 Swedish mutual funds. Och ombudet för Allra bad mig att granska 2 transaktioner med investeringsvärdepapper som genomfördes av Gustavia 2012 som fondförvaltarbolag för 3 svenska fonder. I understand that Svent Fond Service AB, currently Allra, was contracted by Gustavia regarding the management of the funds and also proposed the subject transactions to Gustavia, including with respect to the engagement of Oak to arrange the subject transactions. Enligt det som jag förstår så kontaktades Svensk Fondservice som numera heter Allra av Gustavia med avseende på förvaltningen av fonderna och också som också föreslog föremålstransaktioner till Gustavia inklusive anlitandet av Oak att arrangera föremålstransaktioner. In 1983, I graduated from Reading University with a Bachelor's of Science Cybernetics Science degree with subsidiary mathematics. Jag gick ut Reading universitetet 1983 med felkand i kybernetik och matte. In 1995, I studied at London City University and passed Securities Institute diploma examinations in financial futures and options and bonds and fixed interest markets. Och 1995 så studerade jag på London City universitetet och klarade examinationen för Securities Institute diplom i finansiella futures och optioner samt obligationer och marknad för räntebärande papper. I have 20 plus years of experience of risk management, trading, pricing and structuring at a number of large investment banks. Min erfarenhet av riskhantering, handel, prissättning och strukturering på flera stora internationella banker sträcker sig över drygt 20 år. My first experience of true banking was at Bankers Trust. I was in the risk management team. I covered equity derivatives, FX derivatives and emerging markets. Och min första erfarenhet i en riktig bank var på Bankers Trust. Jag jobbade för riskhanteringsavdelningen och jobbade med aktiederivat, valutaväxlingsderivat och tillväxtmarknader. At Dresdner, I spent a couple of years in the risk management team covering equity derivatives. Then I moved into trading. Initially, I traded equity derivatives. Then later I traded fund-linked products. Och på Dresdner så jobbade jag ett par år på
riskhanteringsavdelningen där jag jobbade med aktiederivat. Sen så gick jag över till handel. I början så handlade jag aktiederivat och senare fondlänkade produkter. At ABN, I joined the trading team focusing on fund-linked institutional transactions. Och på ABN så jobbade jag för tradingavdelningen som fokuserade på fondlänkade institutionella transaktioner. RBS took over ABN in 2008 and then the global financial crisis struck. Client deals ceased. I moved to RBS Global Markets for a period to focus on FX and interest rate products. RBS, Royal Bank of Scotland, tog över ABN 2008. Sen inträffade den globala finanskrisen. Affärer med kunder upphörde och jag flyttade till avdelningen RBS Global Markets. Där jag jobbade under en period och fokuserade på valuta och räntebärande pappersprodukter. In 2010, I joined the team at RBS, concentrating on fund-linked products. 2010 så började jag jobba för en avdelning på RBS som jobbade med fondlänkade produkter. In 2012, RBS started closed-knit structured products business. I was made redundant and I moved to Barclays to focus on interest rate products. 2012 stängde RBS ner sin verksamhet med strukturerade produkter. Jag blev avskedad och började jobba på... de sa upp mig och jag flyttade till Barclays för att jobba med räntebärande produkter. At National Australia Bank, I focused on FX and interest rate products. På National Australia Bank så var det fokus på produkter som har att göra med valutaväxling och räntebärande papper. At Deutsche Bank, I moved back into risk management. I assisted the interest rates and credit trading desks with FRTB implementation. På Deutsche Bank så började jag jobba återigen med riskhantering och jag hjälpte avdelningar som jobbar med räntebärande papper och kredithandel med implementeringen av FRTB-regelverk. At Lloyds Bank, I assisted with the ring fencing project, where the bank was split into separate retail and investment banking divisions. På Lloyds Bank så jobbade jag med uppdelningsprojektet där banken delades upp i två separata divisioner. En som var en investeringsbank och en som var en retailbank. From 2001 to 2012, I traded many structured products such as the subject transactions, including several very similar structures, options on bond fund underlyings. Från 2001 till 2002 handlade i många strukturerade produkter, sådana som föremålstransaktioner, inklusive flera produkter med väldigt snarlika strukturer. Det var optioner på underliggande av obligationsfonder. I was CF30 qualified for advising on investments, dealing, arranging and acting as an investment manager. Jag fick CF30-certifikatet för att kunna ge rådgivning angående investeringar, handel, arrangerandet och också att agera som en investeringsförvaltare. I have provided many expert opinions regarding financial market practice and trading related issues. Jag har lämnat in många sakkunnigutlåtande angående standarden på finansiella marknaden samt frågor som har att göra med handel. I have been engaged by a wide variety of end clients, including City of London Police, KPMG and UBS.
Och jag har blivit anlitad av en stor mängd av olika slutkunder och det inkluderar Londonpolisen, KPMG och UBS. This slide gives a rough indication of the layout of the RBS trading floor for equity derivatives and fund-linked products in 2012. Den här bilden ger en allmän layout av hur tradingen på RBS såg ut under 2012 med avseende på handel med aktiederivat. Crime.se. The majority of the trading floor was equity derivatives. Fund-linked transactions was at that time had shrunk after the financial crisis down to just about 5 people. Merparten på den tiden handlade med aktiederivat. Fondlinkade transaktioner minskade drastiskt efter den finansiella krisen och det var bara cirka 5 personer som jobbade med det. I have been instructed by Allra's counsel to address the following main points and issues in my report. Allras ombud bad mig att ta upp och svara på följande huvudsakliga frågor i mitt utlåtande. Whether, as alleged, the total price, total margin in the subject transactions was not in line with market. Var som det påstås totalpriset, totalmarginalen i förmånstransaktionerna inte i linje med marknaden. Whether, as alleged, the oak fees in the subject transactions were not in line with the market. Var det så som det påstås att avgifter för förmånstransaktionerna inte var i linje med marknaden. Was the structuring and arranging work in the subject transactions of a high quality? Var struktureringen och arrangeringen av förmånstransaktionerna av hög kvalitet? Whether, as alleged, utilizing a third-party arranger in subject transactions was not in line with market. Var det så som påstås det så att användandet av en tredjeparts arrangör för förmånstransaktioner att det inte var i linje med marknaden? Whether, as alleged, a market fee for the services provided by Oak in the subject transactions would not exceed SEK 1 million. Skulle det vara så som det påstås att marknadsmässig avgift för tjänsterna av Oak för förmånstransaktioner att de inte skulle överstiga 1 miljon svenska kronor? In my opinion, the total price and the intermediary fees plus the bank's margin were in line with the market. In fact, they were rather low. Min åsikt är att det totala priset och mellanhandsavgifter plus bankens marginal, alla de låg i linje med marknaden. Faktiskt så var de ganska låga. The sum of the fees that affect the performance of the product, including, for example, fund management fees and index fees in the subject transactions was unusually low. Summan av avgifter som påverkar hur produkten beter sig, till exempel fondförvaltningsavgifter eller indexavgifter, var ovanligt låga för förmånstransaktioner. In my opinion, the Oak fees on the subject transactions were in line with the market. Min åsikt är att Oaks avgifter för förmånstransaktionerna var i linje med marknaden. Yes, I can see that careful attention has been paid in structuring the trade to accommodate the large size. Ja, jag kan se att man har arbetat väldigt noga med att strukturera handel för att tillgodose den ansenliga storleken. The banks have taken very small fees for themselves. It seems that Oak have squeezed the banks right down in the pricing.
banker har tagit ut väldigt små avgifter, så det verkar som om Oak har lyckats pressa ner priserna från bankerna. Oak have structured the transactions to use institutional fund share classes which have very low fees. Oak har strukturerat transaktionerna för att använda institutionella fondaktieandelar som har med sig väldigt låga avgifter. In my experience, utilizing a third-party arranger in transactions of this type was in line with the market. Utifrån min erfarenhet är användandet av en tredjepartsarrangör för dessa typer av transaktioner, det är något som är i linje. Det är något som var i linje med marknaden. Additionally, utilizing a third-party arranger in the subject transactions was in line with the market, in particular having regard to the actual sophistication level of Gustovia and Allra. Ytterligare är det så att användandet av en tredjepartsarrangerare för föremålstransaktioner var i linje med marknaden eller i linje med marknadspraxis, specifikt när man tittar på den faktiska kunskapsnivån eller utvecklingen av Gustovia och Allra. In my opinion, engaging Oak in the subject transactions was in line with the market. Så min åsikt är att användandet av Oak i föremålstransaktioner var marknadsmässigt. No, in my experience, a fee of just SEK 1 million would have been far lower than usual market rates. A fee of just SEK 1 million would be incredibly low for the services performed by Oak. Nej, min erfarenhet visar att en avgift på bara 1 miljon kronor hade varit mycket lägre jämfört med vanliga marknadsmässiga avgifter. Så en avgift på bara 1 miljon kronor skulle vara otroligt lågt för tjänsterna som tillhandahölls av Oak. Each of the 5 opinions stands on its own, and neither opinion is dependent on the court's acceptance of any of the other opinions. Och alla av de här 5 åsikter som uttrycks ovan de alla är självständiga och ingen av dessa åsikter är beroende av att rätten godkänner någon av de andra åsikterna. High yield and emerging market bonds were common investments around 2012. High yield and emerging market bonds offered attractive yields. Runt 2012 så var high yield obligationer och tillväxtmarknadsobligationer vanliga investeringar för att båda dessa instrument erbjöd väldigt attraktiv avkastning. I can add that around 2011-2012, I personally invested into high yield bonds for myself and my wife. Som tillägg så kan det sägas att runt 2011-2012 så gjorde en personlig investering i high yield obligationer både för mig själv och min fru. The pension funds had a large amount of cash and equivalents uninvested. So looking for an increased investment exposure was understandable. Pensionsfonderna hade stora mängder av kontanter och ekvivalenta medel som inte var investerade, så det är förståeligt att man letade efter en högre exponering mot investeringar. In 2012, derivatives overlays were a common tool of modern pension fund management. 2012 var derivattoppskiktet var ett vanligt verktyg för modern pensionsfondsförvaltning. A derivative product such as options offered the opportunity to take leveraged exposure with limited downside risk, whereas an investment in an underlying fund would require full cash
and would have more risk. Ett derivatproduktsoption gav en möjlighet att ha exponering med hävstång med en begränsad risk för nedsida samtidigt som en investering i den underliggande fonden skulle kräva att allting betalas kontant och det skulle då innebära högre risker. High yield bond funds typically consist of about 80% US exposure. Typically, the bonds are issued by small American corporates who are either raising finance or in a distressed situation. När det gäller high yield obligationsfonder så består de till 80% av exponering mot USA-marknaden och typiskt så är det obligationer som ges ut av små amerikanska bolag som antingen behöver finansiering eller så har de ekonomiska problem. Emerging market bond funds invest globally. They might have a maximum allocation of 10 or 20% in a number of countries around the world, such as Russia, Argentina, Brazil. När det gäller obligationsfonder för tillväxtländer så är det så de gör sina investeringar globalt och de har en maximal exponering på 10-20% mot olika länder såsom Ryssland, Argentina, Brasilien. For the pension funds to make a direct investment into these bonds in many different countries would have been very difficult with potentially large transaction costs and high risk. Och om pensionsfonder skulle göra direktinvesteringar i dessa obligationer i alla dessa länder, det skulle vara skulle ha varit väldigt svårt med stora transaktionskostnader och potentiellt hög risk. Trade in a warrant has the advantage of leverage. Trade in a capital protected structure would not give the benefit of leverage, would require more cash and would give higher credit risk. Så handel med warranter hade fördelen av hävstång. Handel med en kapitalskyddad struktur skulle inte ge hävstångsfördelen, kräva mer likvida medel och skulle resultera i en högre kreditrisk. Purchasing a structured product and accepting some issuer credit exposure would have been far more straightforward than purchasing an OTC option and managing collateral. Så ett köp av en strukturerad produkt och en acceptans för en viss exponering mot emittentkrediten, det skulle vara en mycket rakare väg att gå än att köpa en OTC-option och hantera säkerhet. The performance was a gain of plus 27.5% over approximately 6 months, a very good return. Och utvecklingen var ett plus 27,5% på cirka 6 månader som är en väldigt bra avkastning. I am afraid that the financial markets are full of unclear and poorly defined terms. Tyvärr är det på det sättet att finansmarknader är fulla av otydliga och dåligt definierade begrepp. Frequently, many different names are used for the same meaning. Different banks invent their own language. Och ofta är det så att många olika namn används för samma betydelse och olika banker uppfinner sitt eget språkbruk. Also, the same names are also used for different concepts. Och det är även så att samma benämningar används för olika begrepp. The terms distributors and arrangers are often used interchangeably and without any intended distinction between the roles. Till exempel distributörer och arrangerare används ofta som att de kan ersätta varandra och utan att man gör någon ansträngning att särskilja mellan rollerna.
Other terms used for this role are a placement agent or underwriter. Och andra termer som kan användas för den här rollen är till exempel placeringsagent eller underwriter. The general term intermediary, as used by me, covers all the parties that intermediate a transaction who are not the issuer or the final investor. Den allmänna termen mellanhand, som på det sättet som jag använder den, täcker in alla parter som agerar mellanhand i en transaktion som inte är emittent eller slutinvesteraren. An issuer purchasing and wrapping an option and selling it to the final investor is effectively an intermediary. En emittent som köper och paketerar en option och säljer den till slutinvesteraren är i effekt också en mellanhand. Why use derivatives? Varför ska man använda sig av derivat? Good return on risk is one reason. Derivatives such as call options, warrants and CPPI allow investors to take exposure to the upside of an asset with limited downside risk. Det är för att det är bra riskavkastning. Derivat såsom köpoptioner, warranter, CPPI tillåter investerare att ta exponering mot uppsidan av en tillgång med en begränsad nedsiderisk. Recharacterization. Overly cautious investment guidelines may cause a fund to miss out on good investment opportunities. Derivatives and recharacterization trades can be used to change the nature of the exposure into a permitted category. Och det är omklassificering. Investeringsriktlinjer som är i överkant försiktiga kan orsaka för en fond att de missar en bra investeringsmöjlighet. Derivat och omklassificering av handel kan då användas för att ändra på exponeringen så att det faller i en kategori som är tillåten för investering. Tax. Investing via derivatives may bring tax benefits. Inom skatteområdet så är det så att investering via derivat kan bringa med sig olika skattefördelar. Market access. Fund-linked derivatives can be used to access hard-to-trade markets and asset classes, bringing diversification benefits for the pension funds. Och när det gäller tillgång till marknaden så är det så att fondlänkade derivat kan användas för att få tillgång till marknader där det är svårt att bedriva handel och sådana tillgångsslag. Och det här kan då föra med sig diversifieringsfördelar för pensionsfonderna. Leverage. Options and warrants give full exposure to the upside at a low premium. Hävstång, optioner och warranter ger full exponering till uppsidan för en låg premie. Legal constraints. Derivatives can be used to avoid legal regulatory constraints. Juridiska begränsningar. Derivat kan användas för att undvika rättsliga eller regulatoriska begränsningar. I would like to compare equity-linked versus fund-linked derivatives. Jag skulle vilja göra en jämförelse mellan aktielänkade och fondlänkade derivat. Equity-linked derivatives are vastly more common than fund-linked derivatives and are generally not compatible. Compatible? Comparable. Sorry, I needed to ask. Sorry. Aktielänkade derivat är i hög grad mycket mer vanligt förekommande än fondlänkade derivat och är i allmänhet inte jämförbara. Some differences. Market knowledge. Trading have market pricing knowledge. Sales have more knowledge of equity derivatives. They're much more
experience with trading equity derivatives? Och när det gäller marknadskännedom så är det så att tradingavdelningen har kännedom om marknadspriser och försäljningsavdelningen känner till mycket mer om aktiederivat eftersom de har mer erfarenhet inom det. Salespeople would be very familiar with selling equity derivatives and would know typical pricing very commonly. When it came to fund-linked products, sales would ask me for pricing knowledge. Försäljningsavdelningen var väldigt bekant med försäljning av aktiederivat och kände till den typiska prissättningen. Och när det gällde fondlänkade produkter så var det så att försäljningsavdelningen frågade mig om prissättning. Asset class underlying. Equities are just equities. Fund derivative underlyings can be equities, bonds, emerging market bonds, high yield bonds, emerging market equities, commodities. Equities, just equities. Alltså aktier är ju bara aktier, men när det handlar om fondlänkade derivat så kan man ha olika saker som är det underliggande. Det kan vara obligationer, det kan vara tillväxtmarknadsobligationer eller obligationer med hög avkastning eller aktier som handlas på tillväxtmarknader och råvaror. The typical complexity of equity derivatives is low. The complexity of fund-linked transactions is high. Och typiskt sett så är komplexiteten hos aktiederivat låg medan fondlänkade derivat är högre. Har högre komplexitet. Liquidity in the underlying is high for fund-linked derivatives. Liquidity in the underlying is high for equity derivatives. Och likviditeten hos det underliggande är hög för aktiederivat. Funds can normally only be traded once per day, so they have lower liquidity. Och fonder kan normalt sett bara handlas en gång per dag, vilket leder till att de har lägre likviditet. Funds can be gated by the fund manager. Typically, if investors want to redeem more than 10% of the fund in a single day, then the fund manager can apply a restriction called a gate. Och det är så att fonder kan säkras med en process som kallas gating av fondförvaltaren. Och det här är någonting som typiskt sker om en investerare vill göra inlösen på mer än 10% på samma dag. Då kan fondförvaltaren tillämpa vissa restriktioner på detta genom så kallad gating. Mutual funds offer daily liquidity, but the liquidity of the underlying, say of high yield bonds issued by a small American company, may be very difficult to sell. It might take months to sell a small position. Och de flesta aktiefonder har daglig likviditet, men likviditeten hos det underliggande, till exempel om det underliggande är en obligation med hög avkastning som är kopplad till ett litet amerikanskt bolag. Det här kan vara någonting som är väldigt svårt att sälja. Det kan ta månader att sälja av även en liten position. Fund managers sometimes commit fraud. Det förekommer att fondförvaltare begår bedrägeri. In general, equity derivatives hedging is relatively straightforward, whereas fund-linked derivatives hedging is high risk.
Och i allmänhet så är det så att säkring av aktiederivat är ganska enkelt medan säkring av fondlänkade derivat är någonting som medför hög risk. Hedging of gamma and vega for equity derivatives is straightforward. As say for the S&P 500, there is a liquid options market. Ja, när det gäller säkring av gamma- och vega-risker för aktiederivat så är det ganska rätt fram, till exempel för S&P 500 där det finns en likvid optionsmarknad. Hedging of gamma and vega for fund-linked derivatives is very much harder if it's possible at all. Och säkring av gamma och vega för fondlänkade derivat är mycket svårare om det ens är möjligt alls. Funds such as high yield bonds and emerging market bonds, there are no liquid option markets that can be used as proxies to hedge gamma and vega. När det gäller fonder såsom om man har obligationer med hög avkastning eller obligationer från tillväxtmarknader, där har man då ingen likvid optionsmarknad som kan användas för att säkra den här gamma- och vega-risken. Equity derivatives trades are pretty much vanilla commodities. När det gäller handel i aktiederivat så är det oftast vanilla handelsvaror. Fund derivatives trades are generally bespoke. Och fondderivathandel, dessa affärer är oftast skräddarsydda. The size of the issuer market for equity derivatives is large. There are many banks. Och storleken på emittentmarknaden för aktiederivat är stor. Det finns många banker. Many less banks are prepared to trade fund derivatives products. Och det är mycket färre banker som är beredda att bedriva handel med fondderivatprodukter. The operational complexity of equity derivatives is low. Och den operationella komplexiteten hos aktiederivat är låg. The operational complexity of fund derivatives is high. Och denna komplexitet för den operationella komplexiteten för fondderivat är hög. Fund derivatives require interaction with the underlying fund managers. You may have to open accounts. You often have to seek approvals from the fund managers. Och fondderivat, de kräver att man har kontakt med fondförvaltarna som förvaltar det underliggande. Det kan krävas att man öppnar konton eller att man söker deras godkännande. The typical execution time for equity derivatives is very quick. They can trade within a day or a couple of days. Den typiska utförandetiden för handel inom aktiederivat är ganska snabb. Det här kan typiskt sett ske på en dag eller kanske 2 dagar. The execution time for fund-linked derivatives is at best weeks, sometimes months. Och när det gäller utförandetiden för handel med fondlänkade derivat så är det mycket längre tid som krävs. I bästa fall så tar det veckor. I värsta fall kan det ta månader. Issuer capacity for equity derivatives is large. Och emittentens kapacitet för aktiederivat är stor. Issuer capacity for fund-linked derivatives tends to have fixed limits because banks do not want too much exposure to unhedgeable asset classes.
Och när det gäller emittentens kapacitet för fondlänkade produkter så är det på ett annat sätt. För där är det så att det finns vissa fasta gränser fastställda eftersom bankerna inte vill ha för stor exponering mot icke säkrade tillgångsslag. Margins for equity derivatives transactions are generally much lower than margins for fund-linked derivatives. Marginaler för transaktioner med aktiederivat är generellt sett lägre, mycket lägre än de för fondlänkade transaktioner. The subject transactions were complex and bespoke, not standard transactions. Föremålstransaktionerna var komplexa och skräddarsydda, inte standardtransaktioner. Not all investment banks were able to price, manage and hedge these products. Det var inte fallet att alla investmentbanker hade förmåga att prissätta, hantera och säkra dessa produkter. Mutual funds were used which mitigates transaction costs. Investeringsfonder eller aktiefonder användes som då begränsar transaktionskostnaderna. Mutual funds can be purchased daily at their mid-valuation point. There is no bid-offer spread to pay. Mutual funds kan handlas dagligen till mellanvärde och det finns inget sån spridning mellan köp- och säljkurs, spread. Within the subject transactions, 8 funds were used, which mitigates the transaction size, $750 million. Inom föremålstransaktionerna så använder man sig av 8 fonder som då begränsar storleken på transaktionen, det vill säga $750 miljoner. The subject transactions are uncommon in that they used institutional fund share classes with very low management fees. Och föremålstransaktionerna var ovanliga på det sättet att de använde sig av institutionella fondandelsslag med väldigt låga förvaltningsavgifter. The trade was in US dollars. This gives cheaper option pricing. Handel skedde i dollar som ger billigare optionsprissättning. Options can be structured to incorporate FX hedging, but the banks find this FX hedging very hard to hedge, so they charge a lot of money for it. They price it very conservatively. Optionsstrukturer kan användas för att inbegripa valutaväxlingssäkringar, men banker brukar anse att sådan valutasäkring är väldigt svår att säkra. Därför tar de ett högt pris för det och tillämpar en konservativ prissättning. Conservative pricing for the bank means the product is more expensive for the investor. Och en konservativ prissättning från bankens sida innebär att det blir dyrare för investeraren. Volatility targets in fund-linked products were uncommon in 2012. Most banks did not use them. Vikram Kapoor only found 6 issuing banks using them at the time. Volatilitetstak i fondlänkade produkter var ovanligt 2012. De flesta bankerna använde sig inte av dem. Till exempel så är det så att Vikram Kapoor bara påträffade 6 emitterande banker som använde sig av dessa vid den tidpunkten. The volatility target of 5% with a maximum allocation of 100% leverage was unusual in itself. Volatilitetsmålet på 5% med en maximal tilldelning av 100% hävstång var ovanligt i sig självt. Normally products with a volatility target allow a higher maximum allocation than 100%.
Normalt sett är det så att produkter med ett volatilitetsmål tillåter en högre maximal allokering än 100%. The 5% volatility target was well chosen, not too high, not too low. Och det valda volatilitetsmålet på 5% var ett väl valt mål. Det var inte för högt och inte heller för lågt. Setting the volatility target too high would mean that the option was priced very expensive. Och att om man sätter volatilitetsmålet på en för hög nivå så innebär det att optionen blir väldigt dyr. Setting the volatility target too low would mean that the fund would mean that the product was underallocated to the fund much of the time. Och om man sätter volatilitetsmålet på en för låg nivå så skulle det betyda att produkten var underallokerad gentemot fonden vid tidpunkten. Looking at the term sheets, I noticed that the Merrill Lynch term sheet and final terms have an extra disruption event which is intended to cater for the use of institutional fund share classes. När man tittar på de term sheets som har funnits så märkte jag på de som har utfärdats av Merrill Lynch och den slutliga term sheet med villkor att de har tagit upp kring störande händelser som kan inträffa när det gäller institutionella fondandelsklasser. The issuing bank's own margins were surprisingly low for the level of complexity in the subject transactions. Den emitterade bankens egen marginal var förvånansvärt låg med tanke på komplexiteten i föremålstransaktionerna. I regard banks, insurance companies, corporate treasuries, family offices, fund managers, hedge funds and pension funds to be institutional. Jag anser att banker, försäkringsbolag, bolagskassor, familjedrivna kontor, fondförvaltare, hedgefonder och pensionsfonder är institutionella. Institutions come in a wide variety of capital and organizational sizes and have a wide variety of experience, from small unsophisticated pension trusts and funds, local banks and small insurance companies, to very large, highly sophisticated hedge funds, banks, insurance companies, etc. Institutioner förekommer i en vid uppsättning av storlekar vad avser kapital och organisation och det finns ett väldigt stor spridning av erfarenhet här. Det går från små icke världsvana pensionstruster och fonder till lokala bankkontor och mindre försäkringsbolag hela vägen upp till väldigt stora hedgefonder med stor världsvana, banker, försäkringsbolag och så vidare. The pension funds here are small, medium-sized and appear to be unsophisticated in using structured products or other types of derivatives. Pensionsfonderna som vi har för handen här är av liten till mellanstorlek och de verkar sakna erfarenhet av användning av strukturerade produkter eller andra typer av derivat. Investors, including institutional investors, frequently invest into products that they cannot structure, value or price themselves. They use specialists to assist them. Investerare, och detta inbegriper då institutionella investerare, investerar ofta i produkter som de själva inte kan strukturera, värdera eller prissätta och därför använder de sig av specialister för att vara de behjälpliga med detta. For example, my Shinkong Life transaction was complicated due to Taiwanese currency restrictions
Shin Kong Life needed help from ABN to explain the trade operations to the Taiwan Central Bank. Till exempel min Shin Kong Life-transaktion var komplicerad på grund av valutarestriktioner i Taiwan. Och Shin Kong Life behövde hjälp från ABN för att förklara handeln till Taiwans centralbank. Shin Kong Life are a Taiwanese insurance company. Shin Kong Life är ett taiwanesiskt försäkringsbolag. My Shin Kong Life transaction was a $250 American CPPI trade. Och min transaktion med Shin Kong Life var en CPPI-handel värd $250 miljoner. The underlying was a fund of emerging manager funds, hedge funds. Och det underliggande var en fond av tillväxt-hedgefonder. Because of the currency restrictions, we had to explain the trade to the Taiwan Central Bank. Och på grund av valutarestriktioner så fick vi förklara den här handeln för centralbanken på Taiwan. The currency restrictions meant that only a limited amount of currency could be converted, of Taiwan currency could be converted to US dollars each year. So the Taiwan Central Bank were very concerned about how the trade operated. Would there be any breaches of the currency restrictions? Den här valutaregleringen innebär att en bara väldigt begränsad mängd taiwanesisk valuta kunde växlas till dollar varje år och därför så hade centralbanken på Taiwan frågor om den här transaktionen skulle stå i strid med valutaregleringen. I have traded structured products with numerous insurance companies, corporates, pension funds, trusts, family offices, and sometimes to banks. Och jag har handlat strukturerade produkter med otaliga försäkringsbolag, vanliga bolag, pensionsfonder, truster, familjekontor och även ibland till banker. These clients have a varying degrees of sophistication. Some are highly sophisticated. Och kunskapsnivån och värdevanan för de här kunderna varierar. Vissa är högt kunniga. Postbank was a large German bank. Postbank var en stor tysk bank. They traded a Schuldschein with me. A Schuldschein is a German loan which is efficient from an accounting perspective because it is not marked to market. Och med mig så handlar det om en så kallad Schuldschein och det Schuldschein är ett lån och det är väldigt effektivt ur redovisningsperspektiv som det inte är mark to market. The trade size was 100 million euros. The underlying was a fund of hedge funds. Så storleken på handeln var 100 miljoner euro och det underliggande var en fond av hedgefonder. Another trade I did with Porsche. They purchased a 100 million euro note, capital protected, which was linked to a basket of mutual funds. En annan handel som jag genomförde på 100 miljoner euro var med Porsche som köpte ett kapitalskyddat instrument som var länkad mot en korg av aktiefonder. I did a couple of leverage trades for two Japanese insurance companies who were unable to purchase notes or certificates. I set up a couple of Cayman Island funds, and these funds purchased leverage certificates from the bank.
Jag gjorde ett par stycken handel med 2 japanska försäkringsbolag som inte kunde köpa certifikatinstrument med hävstång, och jag satte upp ett par fonder på Caymanöarna som kunde köpa certifikat med hävstång från banken. As the table here shows, there are different levels of client sophistication and experience by client type. Som ni kan se i den här tabellen så kan kunderna vara olika kunniga, olika erfarna beroende på vad det är för typ av kund. Institutional investors generally have the resources to hire good advisors. For these large investments, a good advisor would be an experienced and established firm, not an individual. Och internationella investerare kan i allmänhet anlita bra rådgivare, och i de här sammanhangen en bra rådgivare skulle vara ett välkänt, välrenommerat företag och inte en person. There is no sharp divide, but generally a very gradual, typical increase in financial knowledge and sophistication. Normalt sett så finns det inga skarpa avgränsningar, utan normalt sett så är det en gradvis ökning när det gäller finansiellt kunnande och erfarenhet. In my opinion, regardless of how you define institutional investors are not a coherent group. Jag anser att oavsett hur man definierar begreppet institutionell så är institutionella investorer det inte en homogen grupp. They do not all have the same degree of experience and sophistication. Normalt sett så har de inte samma nivå på erfarenhet och kunnande. Even within a particular type of institutional clients, there is a wide range of experience and sophistication levels. Och även inom en viss grupp av institutionella kunder så kan det vara ganska bred spridning på både kunnandet och erfarenheter. Certain high net worth individuals may be more financially sophisticated than certain institutions. Och ytterligare så kan vissa personer som är jätteförmögna kan vara mer finansiellt kunniga jämfört med till exempel vissa institutioner. For example, a bank manager or a trader such as myself may be more experienced than a small corporate. Till exempel en bankchef eller en handlare så som jag kan ha mer erfarenhet än ett till exempel litet bolag. I would typically regard pension funds as sophisticated investors regarding pension fund management in general. That does not, however, mean that such funds are sophisticated investors regarding all types of transactions. Normalt sett så skulle jag betrakta pensionsfonder som en kunnig investerare när det gäller pensionsfondsförvaltning i allmänhet. Dock innebär det inte att dessa fonder är kunniga och världsvana investerare för alla typer av transaktioner. I have been instructed by counsel that I may assume that Gustovia and Allra had limited experience of structured products, derivatives and ISDA agreements. Jag har blivit ombedd av ombudet att anta att Gustavia och Allra hade begränsade erfarenheter av strukturerade produkter, derivat och ISDA-avtal. I have additionally reviewed the CV of Mr. Johan Bergsgaard myself, and his CV appears to align with this assumption. Jag har ytterligare granskat Johan Bergsgaards CV och hans CV verkar passa in på det här antagandet.
He has spent much of his career in CEO management roles as a financial journalist and as a fund manager. Det verkar som om under merparten av hans karriär så har han haft olika ledningspositioner, vd, han har varit finansjournalist och fondförvaltare. For these reasons, I would regard the pension funds as unsophisticated institutional investors regarding structured products and derivatives. Och av dessa anledningar så kommer jag betrakta pensionsfonderna som osofistikerade och världsvana institutionella investerare med avseende på strukturerade produkter och derivat. Intermediaries, whether called arrangers, distributors, underwriters, agents, etc., are used in transactions in structured products with institutional buyers, including transactions of this type. Mellanhänder, oavsett om man kallar dem för arrangörer, distributörer, underwriters och liknande, används i transaktioner av strukturerade produkter med institutionella köpare, och det inkluderar transaktionen i fråga. Intermediaries cover a wide range of roles. De här mellanhänder har en ganska bred spridning på sina roller. Providing investment ideas and information to potential investors, involvement in product design, distributing structured products to investors. De förser potentiella investerare med investeringsidéer och investeringsinformation. De är engagerade i att konstruera produkten. De distribuerar strukturerade produkter till investerare. Customizing bespoke structured products for institutional investors, negotiating with issuing banks, clearing and custody. De specialanpassar skräddarsydda strukturerade produkter för institutionella investerare. De förhandlar med banker och med de imiterande bankerna, depå och clearing. Monitoring the product calculation and valuations after execution, providing a secondary market, assisting with trade unwinds and restructurings. De också övervakar beräkningar och värderingar av produkten efter en verkställd affär. De skapar tillgång till en andrahandsmarknad, och de också hjälper med avslut av eller med försäljning av affärer och omstruktureringar av affärer. Many large investment banking groups such as RBS, UBS, etc. have their own separate private banks to, among other things, act as independent distributors, arrangers for structured products. Många stora investeringsbankskoncerner såsom RBS, UBS och så vidare, de har sina egna särskilda privatbanker som bland annat agerar som oberoende distributörer, arrangörer för strukturerade produkter. The RBS group owned a number of the RBS private bank owned a number of private bank brands such as Coutts and Adams and Company. Till exempel RBS Private Bank ägde flera andra privata banker såsom Coutts och Adams. These serve family offices, pension funds, high net worth individuals, including by arranging and selling RBS structured products to them. Och de betjänar familjeföretag, pensionsfonder, förmögna personer, bland annat genom att arrangera och sälja de produkter strukturerade av RBS. Alfred Berg was owned by ABN AMRO. ABN
Amro ägde Alfred Berg. From 2006 and 2007, Alfred Berg distributed structured products throughout the Nordics for ABN AMRO, including for institutional investors. Och från 2006 och 2007 distribuerade Alfred Berg strukturerade produkter i Norden åt ABN AMRO och bland annat så gjordes det för institutionella investerare. Alfred Berg would be involved in light structuring, suggesting investment themes and trade maturities. I would respond with rough details of potential trades. Where Alfred Berg was interested, then I would put together term sheets and seek the necessary internal bank approvals. Alfred Berg var engagerad i lättare strukturering. De föreslog investeringsteman, de föreslog löptider för handel och sen om Alfred Berg visade intresse så kunde jag då återkomma med potentiella affärer i stora drag och sen så vid ytterligare intresse så kunde jag sätta ihop term sheet och se till att få nödvändiga godkännanden. Alfred Berg would pass us requests for customized structured products from institutional investors, and we would pay Alfred Berg a fee on the product sold. Så Alfred Berg vidarebefordrade till oss förfrågningar från institutionella investerare angående skräddarsydda strukturerade produkter och för det så betalade vi ut ett arvode till Alfred Berg för de produkter som de har sålt. From 2010, RBS distributed structured products in the Nordics through intermediaries in a similar manner, mostly through SIP Nordic. Från 2010 så distribuerade RBS strukturerade produkter i Norden genom mellanhänder och det gjordes på samma sätt, mest genom SIP Nordic. I have checked the websites of Swedish intermediaries and found that many are currently transacting with institutional investors with bespoke structured products. Och jag har kontrollerat hemsidor för flera svenska mellanhänder och jag noterade att flera av dem fortsätter att ha transaktioner med institutionella investerare med avseende på skräddarsydda strukturerade produkter. It appears that the market is unchanged from my earlier experience. Så det verkar som om marknaden inte har förändrats jämfört med mina tidigare erfarenheter. For example, the Structure Invest website states Structure Invest has by offering the country's mid-sized to large institutions smart and customized investment solutions in a short time established itself as one of Sweden's leading and most innovative actors in the market for structured investments for institutions. Till exempel på Strukturinvests hemsida så står det att Strukturinvest genom att erbjuda mellanstora och stora institutioner i landet smarta och skräddarsydda investerarlösningar har Strukturinvest på en kort tid blivit etablerat som en av Sveriges ledande och mest innovativa aktörer på marknaden för strukturerade investeringar för institutioner. Large sophisticated institutional investors such as Postbank, Shinkong Life, Porsche, Getin Noble would have their own organization, including experienced traders able to structure and price transactions. They would have a market data source like Bloomberg and their own pricing models. Så stora kunniga institutionella investerare såsom Postbank, Shinkong Life, Porsche, Getin Noble, de har sina interna organisationer, bland annat har de erfarna handlare som kan både strukturera och prissätta transaktioner. De har också källor av marknadsdata såsom Bloomberg, de har även sina egna prissättningsmodeller. Only such large, sophisticated institutional investors dealt directly with my investment banks in structured products.
Och det var bara sådana stora kunniga institutionella investerare som hade direkta mellanhavlingar med mina eller de investeringsbanker som jag har jobbat på med avseende på strukturerade produkter. Other institutional investors purchased bespoke products through intermediaries. Andra institutionella investerare, de köpte skräddarsydda produkter genom mellanhänder. Small, unsophisticated institutional investors would purchase structured products through intermediaries. These might invest inside larger investors, or they might be sold tap issues of products developed for larger investors. Mindre världsvana institutionella investerare, de köpte produkter, strukturerade produkter genom mellanhänder, men de kunde också göra sina investeringar vid sidan om större investerare, eller så kunde de få emissioner av produkter som hade utvecklats för större investerare. Jag undrar, herr Knight, om det är lagom att ta en paus nu? Yes. Ja, vi tar 20 minuters paus. Herr Knight? I will try to proceed a little faster. Banks seek to make money. Jag kommer försöka att gå fram i lite snabbare takt. Bankers målsättning är att tjäna pengar. Investment banks operate on the principle buyer beware. Internal emails show that RBF staff were told if they can't sign, they can't complain. Missed opportunities will mean missed bonuses. Basket cases, time consuming but remunerative. Basket cases? Investmentbanker opererar enligt principen caveat emptor. Och det var så att i mail så underrättades anställda hos RBS att om de inte skriver på så kan de heller inte klaga, och om man har missat ett tillfälle så har man gått miste om det, och korgtid. Och så blir det hopplösa fall, så får man ingen utbetalning på det. Derivatives pricing is notoriously hard to evaluate for non-specialists, and derivatives gives banks opportunity to increase their P&L at the expense of the investor by structuring features. Prissättning av derivat är ökänt för att vara svårt att värdera för icke-specialister, och derivat ger bankerna en möjlighet att öka sitt resultat på bekostnad av investeraren genom struktureringssärdrag. Defects or other value reducing features in the structured products may not be clear to the investor and may only be known to the bank. Fel eller andra särdrag som drar ner värdet på den strukturerade produkten kanske inte är tydliga för investeraren och kanske endast känns till av banken. Going direct to an investment bank is therefore risky and requires considerable expertise to evaluate proposals. Och därför så är det avsevärt riskfyllt att vända sig direkt till en investmentbank och kräver avsevärd sakkännedom för att kunna utvärdera förslag. In contrast to the issuing bank, the arranger's incentive is to make the features of the product as good as possible. I kontrast till den emitterade banken så är incitamentet för arrangeraren att göra de särdrag som finns hos produkten så bra som möjliga. This is a very important slide. Det här är en väldigt viktig bild. The first row here shows the subject transaction
index calculation, Första raden här visar indexberäkning för föremålstransaktionen. the formula shows the weight of the fund times the return of the fund plus the weight of the cash times the daily interest rate. Och formulan visar viktningen av fonden gånger avkastningen på fonden plus viktningen av de likvida medlen gånger räntan, den dagliga räntan. The formula within the subject transaction is investor friendly. Och formen för föremålstransaktionen är bra för investerare. Looking through term sheets of similar products, similar trades, I've found the second formula here. This is essentially the same apart from the last term. The last term is minus 1.5 times DC over 360. Och när jag har granskat term sheets så har jag hittat liknande produkter och liknande handel som har skett och då har jag på grundval av detta så har jag tagit fram den andra formen här och den andra formen man ser på den här bilden är i mångt och mycket densamma förutom den sista delen som är minus 1,50 gånger DC över 360. At RBS, we would call this feature an index fee. It basically removes 1.5% per annum. So on a 2.5 year trade, you would lose 3.75% of performance by the end. Och hos RBS så kallade vi det här för en indexavgift och det betyder att man skulle då dra av 1,5% per år. Så på en affär med en löptid på 2,5 år så skulle man då tappa 3,75% i utveckling. The third formula here is similar. It has the fund weight times the fund basket return, but it does not include the term which passes interest on cash into the formula. Och den tredje formen här är liknande. Den har också fondens viktning gånger fondens korgavkastning, men den inbefattar inte räntan på tillgången. Ingen ränta då på tilldelningen av likvida medel. If the fund volatility was high, then the fund weight might be, for example, 60%. The cash allocation might be 40%. At an interest of perhaps 1%, the investor would not be getting the benefit of interest on the cash. Och om fondens volatilitet är hög då kan det vara så att fondens viktning kanske är 60% och då kanske man har en andel likvida medel på 40% och det här är då kanske till en ränta på 1% och det betyder att investeraren inte får någon fördel av ränta på likvida medel. Banks can earn extra profits at the investor's expense. Index fees and similar features can be used. Banker kan göra extra vinst på bekostnad av investeraren. Man kan använda indexavgifter och liknande särdrag. Normal investor returns may not be paid. For example, no interest on cash allocation. Det kan vara så att normal avkastning till investerare inte betalas, till exempel ingen ränta på allokering av likvida medel. Banks may select funds and fund share classes that charge high fees
and these funds may give rebates back to the bank. Banker kan göra så att de väljer fonder och fondandelar som tar ut höga avgifter och fonderna kan då ge rabatter till banken. A long Asian averaging period reduces the real life of the option. En lång asiatisk snittberäkningsperiod reducerar det verkliga livet på optionen. Banks can apply a wide spread to the interest on the cash held or cash leverage position. Och banker kan tillämpa en bred spridning på räntan på det likvida medel som hålls eller hävstångspositionen som intas. These features are subtle and difficult to spot. Both Mr. Shao and Mr. Theologitis appear to have missed them when comparing the 2011 Oak Credit Agricole transaction, which had many of the above bank-friendly features, with the subject transactions, which were more investment-friendly. Och de här särdragen är väldigt subtila och det är svårt att uppmärksamma dem. Och det verkar som både herr Kjell och herr Theologites har missat att uppmärksamma dem när de gjorde en jämförelse mellan Oak Credit Agricole-transaktionen från 2011 och den här transaktionen då hade ju många av de här särdragen som är bra för banken som har nämnts ovan. Och när de jämförde då den här transaktionen med föremålstransaktionerna då som var mer hade gagnade investerarna mer. Suppose that the pension funds had approached me directly, i.e. not through a third-party arranger, whilst I was at RBS, and asked me to put together a trade similar to the subject transactions. Anta att pensionsfonderna hade närmat sig mig direkt, det vill säga inte genom en tredjepartsarrangör medan jag arbetade på RBS och hade bett mig att sy ihop en handel som liknade föremålstransaktionerna. I would have seen that there was no third-party intermediary to pay, and I would have increased my target P&L accordingly. In other words, I would have effectively allocated an intermediary fee to RBS itself. Jag skulle ha sett att det inte fanns någon tredjeparts mellanhand att betala och då skulle jag ha ökat på mitt målresultat i enlighet med detta. I andra ord så skulle jag ha effektivt sett tilldelat en mellanhandsarvode till RBS själva istället. I would have proposed a basket of mutual funds with high fees that paid rebates back to RBS. Jag skulle ha föreslagit en korg av aktiefonder med höga avgifter som betalade rabatter tillbaka till RBS. I would have proposed a long Asian averaging period to reduce the effective life of the option. This would give a lower option price. Jag skulle ha föreslagit att man hade en lång asiatisk snittberäkningsperiod för att dra ner på den effektiva livslängden hos optionen som skulle leda till ett lägre pris på optionen. It was very rare for investors to push to decrease the issue price. If they had, then I might have made further adjustments, e.g. to introduce an index fee, to introduce a wide financing spread, or an even longer Asian averaging period. Det var väldigt ovanligt för investerare att driva på för att pressa ner emissionskursen och då skulle jag kanske ha gjort ytterligare anpassningar, till exempel introducerat en indexavgift eller en väldigt bred finansieringsspread eller till och med en ännu längre asiatisk snittberäkningsperiod.
Going direct to an investment bank might be okay for a very simple product, e.g. a pure call option, but where the product is complex, the bank has many opportunities to take advantage of investors. Att vända sig direkt till en investmentbank kanske är ett okej förfarande för en väldigt enkel produkt såsom en enkel köpoption. Men där produkten är komplex så har banken många möjligheter att dra nytta av investerare. In late 2008, we sold some structured products to highly sophisticated hedge funds. These gave short exposure to other hedge funds. Our payoff formula did not, however, pass across the benefit of interest on the cash from the short exposure to the investors. Sent 2008 så sålde vi en del strukturerade produkter till i allra högsta grad sofistikerade hedgefonder och dessa medgav då kort exponering mot andra hedgefonder. Och vår utbetalningsformel å andra sidan skickade inte vidare nyttan av räntan på de likvida medlen från den korta exponeringen till investerarna. The hedge funds did not notice this, and the bank were able to keep the interest on this cash, earning roughly 4% of notional per annum extra. Det här var någonting som inte uppmärksammades av hedgefonderna och därför kunde banken behålla räntan på de här likvida medlen och tjänade därför ungefär 4% av det nominella beloppet per år extra. Our products had a headline fee around 1% per annum, so overall we were earning 5% per annum on these trades. How many percent per annum? 5%. Och våra produkter hade en headline-avgift på 1% per år, så totalt sett så tjänade vi 5% per år på våra produkter. A party inexperienced with structured products would not have been in a position to hire somebody to give advice and to structure the subject transactions, as an inexperienced party would not have the necessary skills to interview and select somebody with real experience. En part som inte har erfarenhet av strukturerade produkter skulle inte ha stått i en position att kunna anlita någon för att få rådgivning av den personen och för att strukturera föremålstransaktionerna, eftersom en part som saknade erfarenhet inte skulle ha den nödvändiga kompetensen för att kunna genomföra intervjuer och välja någon som hade verklig erfarenhet. Hiring good people was a problem for us at ABN. Many people have some idea of derivatives pricing and can spout industry jargon. If they have a charismatic personality, then they come across well, even if their real experience is little or non-existent. Och för oss på ABN så var det också ett stort problem att kunna anlita kompetenta personer. Det är så att en person skulle kunna prata om derivatprissättning med massa fikonspråk och ha en väldigt charmerande och karismatisk personlighet, och då så skulle den personen ge ett intryck av att vara väldigt kunnig när det i själva verket kan vara så att den personen inte har någon verklig erfarenhet. If an investment bank had been approached directly by the pension funds without Oak with the same investment idea, then in my opinion it would not have executed the same transaction as the subject transactions at 4.85% as claimed by the prosecution. Om en investmentbank hade blivit kontaktad direkt av pensionsfonderna utan Oaks inblandning med samma investeringsidé, då skulle det enligt mitt förmenande inte ha utfört samma handel som föremålstransaktionerna till 4,85%, så som påstås av åklagarsidan. In my opinion, the bank would have seen that the pension funds were inexperienced. Enligt mitt förmenande så skulle banken ha sett att pensionsfonderna saknade erfarenhet.
The bank would have seen that there was no intermediary and it would have increased its target P&L accordingly. Banken skulle ha sett att det inte fanns någon mellanhand och därför skulle den ha ökat på sitt målresultat i enlighet med detta. In my experience, this was common practice across the banking industry. I min erfarenhet så var det här standardförfarande inom bankväsendet. Investment banks want to avoid any risk of advisory responsibility for structured products. Investmentbanker vill undvika att det uppstår någon risk för att stå med ansvaret för rådgivning som lämnats för strukturerade produkter. An intermediary effectively means that the advisory role is reallocated to the intermediary. Att använda sig av en mellanhand betyder att den rådgivande rollen omfördelas till mellanhanden. Banks have to charge for risks they cannot avoid. Banker måste ta ut avgifter för risker som de inte kan undvika. Primecrime.se. Different types of product have different margins. For example, options are more expensive than simple Delta-1 products. Olika typer av produkter har olika marginaler. Till exempel så är det så att optioner är mer dyra än enkla Delta-1-produkter. Fund-linked products require a lot more time and effort than equity derivatives. Issuance capacity for fund-linked products is limited, and fund-linked products hedging may be risky. Fund-linked products therefore have much higher margins than equity derivatives. Fondlänkade produkter kräver avsevärt mycket mer tid och ansträngning än till exempel aktiederivat, och emissionsförmågan är begränsad och säkringen kan vara riskfylld, och fondlänkade produkter har därför mycket högre marginaler än aktiederivat. Different client types invest into different types of products. Most investors invest into derivatives through securitized structured products. Olika typer av kunder investerar i olika typer av produkter. De flesta investerare investerar i derivat genom värdepappriserade strukturerade produkter. Sophisticated institutional investors also invest into derivatives through OTC derivatives under ISDA agreements. Sofistikerade institutionella investerare investerar också i derivat genom OTC-derivat som står under ISDA-avtal. Sophisticated institutional investors with significant in-house derivatives competence typically invest in OTC derivatives. Sofistikerade institutionella investerare som har avsevärd intern kompetens vad gäller derivat investerar typiskt sett i OTC-derivat. Different products tend to have different typical maturities. Warrant trades tend to be up to 4 years. CPPI maturities tend to be 8 to 10 years. Products with short maturities tend to have higher annualized fees than products with long maturities. Olika produkter har en tendens att ha olika löptider. Warranter har en löptid som brukar vara upp till 4 år. CPPI-löptider brukar vara 8 till 10 år. Och produkter med korta löptider tenderar att ha högre årliga avgifter än produkter med långa löptider. Different underlying types have different margins. Olika underliggande tillgångar har olika marginaler. Equity derivatives are generally low risk for the bank and can be hedged efficiently. There is a vast pool of issuers. Aktiederivat utgör generellt sett en låg risk för banken och kan säkras på ett effektivt sätt. Det finns en stor pool av emittenter. Fund derivatives with equity underlyings are generally low risk
As long as the equities in the fund are liquid, these can be sold and hedged at low risk and cost. Fondderivat med aktier som underliggande är generellt sett någonting som utgör en låg risk så länge som aktierna i fonden är likvida. Dessa kan säljas och säkras till en låg risk och en låg kostnad. Fund derivatives with bond underlyings are higher risk, especially if the bonds are more illiquid, especially as high yield and emerging market. Fondderivat med obligationer som underliggande utgör en högre risk, särskilt om obligationerna är mer illikvida, särskilt när det gäller obligationer inom höga avkastning och tillväxtmarknader. Where the bonds are illiquid, funds may restrict redemptions. När obligationerna är illikvida så kan det vara så att fonden inför begränsningar på inlösen. Where the underlying is bonds, efficient hedging is unlikely to be possible. Där det underliggande är obligationer så är det troligen så att det är inte möjligt att göra effektiv säkring. Equity derivatives tend to have very low margins. Aktiederivat tenderar att ha väldigt låga marginaler. Fund-linked products with equity fund underlyings tend to have lower margins than fund-linked products with bond fund underlyings, as potentially illiquid underlyings tend to have higher margins. Produkter med aktiefonder som underliggande tenderar att ha lägre marginaler än produkter med obligationsfonder som underliggande, eftersom potentiellt illikvida underliggande tillgångar tenderar att ha högre marginaler. Different buyers within the same category will have different degrees of experience and sophistication, which impacts how they purchase. Olika köpare inom samma kategori kommer att ha olika grader av erfarenhet och sofistikation som påverkar hur de gör sina inköp. Experienced and sophisticated institutional investors can go direct to banks and negotiate issue price and derivatives terms for the lowest margins and best value. Erfarna och sofistikerade institutionella investerare kan vända sig direkt till bankerna och förhandla emissionskurs och villkor för derivaten till de lägsta marginalerna och till det bästa värdet. Inexperienced and unsophisticated institutional investors going direct to banks risk being sold inefficient or unsuitable products with high margins. Oerfarna eller icke-sofistikerade institutionella investerare som vänder sig direkt till en bank riskerar att bli sålda en produkt som inte är effektiv och inte är lämplig och som har höga marginaler. Inexperienced and unsophisticated institutional investors normally purchase products through intermediaries who can provide good advice and balance the issuing bank's interest. Oerfarna och icke-sofistikerade institutionella investerare köper normalt sett produkterna genom mellanhänder som kan tillhandahålla bra rådgivning och balansera intressena mellan dem och den emitterade banken. It is true that good comparisons for margins are difficult. However, they are necessary if we are to compare the subject transactions to the market. Det stämmer att det är svårt att göra goda jämförelser vad avser marginaler, men de är emellertid nödvändiga om vi ska jämföra föremålstransaktionerna mot marknaden. We should try to compare as similar as practical rather than compare apples and oranges. I note that when Vikram Kapoor selected his comparable transactions for his charts 4B and 5B, he has looked for and he has used trades with similar underlying bond funds, similar maturities, similar year of issue, and trades with a volatility target feature. Vi borde försöka att jämföra så som liknande det som är praktiskt jämförbart snarare än att jämföra äpplen och päron.
Jag lägger märke till att när Vikram Kapoor valde ut sina jämförbara transaktioner för sina tabeller 4B och 5B så har han letat efter och använt sig av handel som har liknande underliggande obligationsfonder, liknande löptider, liknande emissionsår och handelstransaktioner som har en volatilitetstak eller ett volatilitetsmål. Different products are purchased in different manners. Equity derivatives trade at short notice, often via auctions. Fund-linked products often take several months following the client instruction and are virtually never purchased through auctions. Olika produkter köps på olika sätt. Aktiederivat handlas med kort förvarning, oftast via auktionsförfaranden. Fondlänkade produkter tar oftast flera månader efter att klienten har givit sina direktiv och är i stort sett aldrig köpta genom ett auktionsförfarande. To reiterate, auctions are virtually never used for fund-linked products. Så återigen, det är nästan aldrig så att man använder auktionsförfarande för fondlänkade produkter. Fund-linked products generally require extensive preparation, and so short-term auctions do not suit these products. I allmänhet så kräver fondlänkade produkter ganska omfattande förberedelse och därför är korttidsauktioner inte så lämpliga för dessa typer av produkter. The party arranging the auction would need to have sufficient experience to draft the terms of the requirement. They would also need to be able to thoroughly assess the terms that the various banks offer in order to be able to assess price and quality. Den parten som ordnar en auktion skulle behöva ha tillräckligt med erfarenhet för att upprätta kravvillkoren. Parten också skulle behöva noggrant utvärdera villkoren som erbjuds av de olika bankerna för att kunna utvärdera både priset och kvaliteten. To offer a price, each bank would need to contact and often negotiate with the fund managers. För att erbjuda ett pris så skulle varje bank behöva kontakta och ofta förhandla med fondförvaltarna. The issuing bank would need to open an account with the fund manager. That would involve having a legal agreement, having the legal terms assessed. The issuing bank would want to agree fund rebates. The issuing bank would want the fund manager to agree that the structured product could use the fund as its underlying. Den emitterade banken skulle eventuellt behöva öppna ett konto med fondförvaltaren. Då skulle man behöva ingå i juridiska avtal. De juridiska villkoren skulle behöva granskas. Den emitterade banken skulle vilja förhandla eventuella rabatter med fondförvaltaren och också få fondförvaltarens erkännande att få fonderna inkluderade i korgen. I have never seen a case where a bank structured a bespoke product or previously issued a particular product and then found itself in an auction for that product. Jag har aldrig sett några fall där en bank skulle strukturera en skräddarsydd produkt eller om banken tidigare emitterade ett specifikt produkt och senare skulle samma bank delta i en auktion för exakt samma produkt. I have never seen a case where an auction was held based on structuring work performed by a third-party intermediary and then that third-party intermediary was cut out in the final transaction. Jag har aldrig sett något fall där en auktion genomfördes utifrån struktureringsarbete som har utförts av en tredjeparts mellanhand samtidigt som den här tredjeparts mellanhanden skulle vara utesluten från den slutliga transaktionen. Where an auction will be used to obtain the best price and value, this is made clear to all parties from the start to avoid later disputes.
När man använder sig av ett auktionsförfarande för att få det bästa priset och bästa värdet, är det något som alla parter underrättas om från början för att undvika senare tvister? I remember a case where we hired a sales guy from BNP. He bought his old BNP term sheets with him. He simply edited them to replace the BNP logo with the RBS logo. BNP saw these term sheets through Alpha Bank and complained to our head of equities that we were essentially using their term sheets. Jag minns ett tillfälle då vi anställde en tidigare säljare på BNP som tog med sig sina BNP term sheets och han redigerade dem så tillvida att man tog bort BNPs logga och ersatte den med RBS-logga, och BNP fick reda på det och kontaktade vår aktieavdelningschef och klagade på att den här säljaren använde sig av BNPs term sheets. The guy was not allowed to work for a number of weeks. Så den här kollegan blev arbetsbefriad under flera veckor. I have only seen one auction held for fund-linked derivatives. Så jag har bara sett ett auktionsförfarande för fondlänkade derivat. Around 2003, a Spanish bank planned to issue a $1 billion notional fund-linked product to its retail clients. It asked a number of London banks to participate in an auction for the hedge position as it was an OTC derivative. Cirka 2003 var det en spansk bank som planerade att emittera ett produkt med nominellt värde på $1 miljard. Dollar. Det var en fondlänkt produkt för dess retail-klienter, alltså icke-professionella klienter. Och den spanska banken kontaktade flera av Londonbankerna för att delta i en auktion för bankens hedgeposition som var ett OTC-derivat. The product was to be a whale, i.e. with a payout F minus I over F, rather than the usual F minus I over I. Och det här produkten var en så kallad whale där utbetalningen var enligt formeln F minus I genom F, medan den vanliga formeln är F minus I genom I. Details were given to us roughly 8 weeks ahead of the auction date, so we had time to work on our pricing and gain the necessary internal bank approvals. Den här informationen fick vi cirka 8 veckor innan auktionen skulle hållas, så vi hade tid att utarbeta vår prissättning och också få de nödvändiga interna godkännanden. The feedback from the first round was that my product was not as good value as some other proposals. I chose not to participate in subsequent rounds. Och återkopplingen från den första rundan var att värdet på min produkt var inte lika bra som vissa andra förslag, och därför valde jag att inte delta i de påföljande rundorna. Another method sometimes used is requests for proposals. En annan metod som ibland använder är så kallad request for proposals, alltså där man ber om anbud. I participated in several RFPs organized by AXA, a large French life insurance company. Och jag har deltagit i flera sådana RFP som har organiserats av AXA som ett stort franskt försäkringsbolag. The RFPs related to guarantees for funds with minimum redemption amount at maturity, similar to a capital protected note in payoff structure. Och de här förfrågningarna hade att göra med garantier för en fond med ett minimalt värde på inlösen vid löptidens utgång, och det här liknar ett kapitalskyddat instrument i en avbetalningsstruktur. I understood that 3 or 4 banks were taking part in making proposals. Vad jag förstod så var det 3 eller 4 banker som deltog i att upprätta de här förslagen. I never traded any of these deals as the fee that AXA were willing to pay was too small to be attractive,
around 0.8% margin per annum. So simply too low. Och jag handlar aldrig de här transaktionerna eftersom avgiften som AXA var beredd att betala var för låg för att vara intressant. Det var cirka 0,8% marginal per år, vilket var alldeles för lågt. We typically had up to 6 weeks to respond to the RFP. The trade start date would have been roughly 2 months later. Normalt sett så hade vi ungefär 6 veckor att svara på den här RFP-förfrågan och själva handeln brukar normalt börja ungefär 2 månader senare. Frequently, institutional customers such as insurance companies, very large corporates, pension funds and schemes, banks and arrangers would ask different banks to propose an investment idea with derivatives. Ofta så är det institutionella kunder, sådana som försäkringsbolag, väldigt stora övriga bolag, pensionsfonder, banker och arrangörer. De vänder sig till olika banker och ber dem att föreslå en investeringsidé som inkluderar derivat. The customer would get different ideas and suggestions from different banks. Och kunden får olika förslag från olika banker. We would not see the other bank's proposals nor pricing. Och vi ser inte de andra bankernas förslag eller de andra bankernas prissättning. When the customer picked our suggestion, we were not exposed to any further competition. Och när kunden väl valde ut vårt förslag så var vi inte längre konkurrensutsatta. An example of this this type of procurement was used for my Getting Noble trade. Och ett exempel på ett sådant köpförfarande var min handel med Getting Noble. Also, frequently, institutional customers would ask my bank to propose an investment idea with derivatives. Så det som också hände ofta var att institutionella kunder frågade min bank att ge ett förslag på investeringsidé som innefattade derivat. The customer would get a suggestion from my bank and no other banks were asked to my knowledge. Så kunden fick i så fall ett förslag från min bank och så vitt jag vet så fick inga andra banker den här förfrågan. When the customer picked our suggestion, we were not exposed to any competition. Och när vi var inte konkurrensutsatta när kunden valde ut vårt förslag. In respect of funding products, institutional customers such as insurance companies, very large corporates, pension funds and schemes, banks would rarely seek to negotiate with our bank, whether or not there was an intermediary in the transaction. När det gäller fondlänkade produkter så brukar det institutionella kunder, sådana som försäkringsbolag, väldigt stora företag, pensionsfonder, banker, de skulle väldigt sällan förhandla med vår bank oavsett om det fanns en mellanhand i transaktionen. To my knowledge, negotiations rarely occurred between the institutional customer and the arranger. Så vitt jag vet så är det väldigt sällan det genomförs förhandlingar mellan en institutionell kund och arrangören. In my experience, it was rare for clients, even institutional clients, to ask for lower prices or fees. Utifrån mina erfarenheter så händer det väldigt sällan att kunder, inklusive institutionella kunder, att de bad om lägre priser eller lägre avgifter. If the client asks sales for a lower price and sales passed a request to me, then I might reduce the price slightly, for example, around 10 bips per annum, but I would not reduce my price aggressively as this would risk damaging the market. I would not haggle on margin in fund-linked derivatives. Så om kunden efterfrågade lägre pris från försäljningen kunde då vidarebefordra den här förfrågan till mig och jag kunde minska priset något, till exempel cirka 10 räntepunkter per år. Men jag skulle inte minska mitt pris så aggressivt eftersom det skulle kunna riskera marknaden. Och jag skulle aldrig köpslå om marginalen för fondlänkade produkter.
At ABN RBS, we generally had plenty of business, more business than we could handle, so there was no need to cut our margin to win trades. Både på ABN och RBS så hade vi oftast mycket att göra, mycket mer än vi kunde hantera, så det fanns ingen anledning för oss att minska våra marginaler för att vinna affärer. I have never experienced an arranger asking for a lower total price and for the reduction to cut into the arranger's own fee. Jag har aldrig varit med om att en arrangör skulle be om ett lägre totalpris och att den här prisminskningen skulle minska arrangörens egna avgift. Bank traders have a rough idea of the fees and margins applied to products in the market. Where clients are reasonably plentiful, there's no incentive to charge lower fees to attract business. There are issuance limits on fund-linked products, and the limit should not be filled with low margin trades. Traders som jobbar på en bank har en ganska grov uppfattning om vad avgifter och marginaler är för produkter som finns på marknaden. Speciellt på marknader där det finns en ganska stor mängd klienter. Och därför så saknas det incitament att ta ut lägre avgifter för att dra till sig klienter. Det finns imiteringsbegränsningar med sinne på vissa produkter och den här begränsningen eller den här limiten ska inte fyllas med affärer med låg marginal. In 2007, I had so many requests from investors that I had to set a minimum trade size of $100 million. Under 2007 så kom det in så många förfrågningar från investerare att jag var tvungen att introducera en storlek på affären på $100 miljoner. Fee and margin levels are not based on man hours. The key factors are the volume of client demand, market risk exposure, the bank's issuing capacity, and indirect costs such as litigation risk. Nivåerna för både avgifter och marginaler är inte grundade i antalet timmar utan nyckelfaktorerna som bestämmer dessa nivåerna är omfattningen på efterfrågan från kunder, exponeringen mot marknadsrisker, bankernas emissionsförmåga och också indirekta kostnader, sådana till exempel kostnader av påföljande juridiska processer. Investment banks in many cases prefer to have an intermediary interposed to minimize risks of advisory responsibility. Investeringsbanker vid väldigt många tillfällen föredrar att det finns en mellanhand emellan för att minimisera risker av med avseende på rådgivningsansvar. Delta One trades are the simplest and most straightforward. These have the lowest margins. The investor gives cash to the bank purchases the underlying. When the investor wants to close the trade, the bank sells the underlying and gives the proceeds back to the investor. De enklaste och de rakaste typer av affärer är så kallade Delta One. Delta One-handel, de har också lägst marginal. Investorn ger likvida medel till banken. Banken köper den underliggande tillgången. Sen när investeraren vill avsluta handel så säljer banken den underliggande tillgången och ger medel till investeraren. Warrants on high yield and emerging market bond funds are expensive as there are no liquid hedges on corresponding bond indices. No good gamma vega hedges are available. Warranter på höga avkastning på obligationsfonder med höga avkastning eller tillväxtmarknader är dyra eftersom det finns ingen likviditet hedging på motsvarande obligationsindex
Och det finns inte heller några bra gamma-vega-säkringar. Warrants on bond funds usually incorporate a volatility target as this provides some protection. Warranter på obligationsfonder normalt innefattar ett volatilitetsmål eftersom det ger ett visst skydd. Fund-linked products carry relatively high risk. Fondlänkade produkter innebär en relativt hög risk. Fund managers can apply gates to restrict redemptions. Fund managers occasionally commit fraud. There is no liquid options market for funds, so vega hedging is not really possible. Fondförvaltare kan tillämpa så kallad gating för att begränsa inlösen. Ibland så begår fondförvaltare bedrägeri. Det finns ingen likvid optionsmarknad för fonder så därför är det inte riktigt möjligt med vega hedging. There is no liquid proxy market for many popular fund asset classes, high yield bonds, emerging market bonds. So data hedging is more risky. På grund av en avsaknad av en likvid proxymarknad för många populära tillgångsslag som obligationer med hög avkastning, obligationer från tillväxtmarknader. Detta innebär att delta hedging är mycket mer riskfylld. There is no repo market for mutual fund shares. In a crisis, the bank cannot use its hedge position to raise cash. Det saknas en repomarknad för aktier i aktiefonder, så om det inträffar en kris kan inte banken använda sig av sina säkringspositioner för att få in likvida medel. Fund-linked products require more work. Fondlänkade produkter kräver mer jobb. Fund managers must give approval for trades on their funds. Daily qualified calculation work is necessary. The trader must monitor fund events. Fondförvaltarna måste ge godkännande för handel i deras fonder. Det innefattar daglig, ganska kvalificerade beräkningar och trader måste övervaka fondhändelser. Fund-linked products have less competition as fewer banks are able to issue and hedge. There are capacity limits on issuance. Fondlänkade produkter är mindre konkurrensutsatta. Det är färre banker som kan imitera och kan hedga. Det finns kapacitetsbegränsningar när det gäller emissioner. Fund-linked products have high customer demand due to attractive exposure possibilities. For example, derivatives on hedge funds or derivatives on fixed income funds. Fondlänkade produkter har också högre efterfrågan från kunder i och med att exponeringsmöjligheterna är attraktiva, till exempel derivat av hedgefonder eller räntefonder. Funds with a long track record of outperformance look better than direct exposure to the asset class. Fonder med en lång historia av bra utveckling ser bättre ut än direkt exponering mot ett visst tillgångslag. Managed fund exposure has the ability to react to change in market conditions. Och en så att säga, styrd exponering, fondexponering kan reagera eller har en förmåga att reagera mot förändringar på marknaden. For fund-linked products, percentage fees and total margins do not decrease with trade size. The main driver of margin is not work but risk. För fondlänkade produkter så förändras inte procentsatser eller totalmarginalen. Eller procentsatsen och totalmarginalen minskar inte med storleken på affärer, utan det som huvudsakligen driver marginal är inte arbetade timmar utan det är risken.
The market risk is proportional to the trade size. The litigation risk is proportional to the trade size. Marknadsrisken är proportionell mot storleken på affären. Risk för processande för rättsliga processer är proportionell mot storleken på affären. The risk of a loss arising from a fund fraud is proportional to the trade size. Risk av eventuella bedrägeriproblem är proportionell mot storleken på affären. Small trades are often tap issues of previous larger trades. Och små handel är ofta så kallade tappemissioner av tidigare större handel. Where issuing capacity is limited, then a large trade size that may exceed the limit will attract a higher bank margin due to external hedging costs. När emissionsförmågan är begränsad och en stor affär kan överstiga den här limiten kommer det här att leda till en högre marginal för banken på grund av externa hedgingkostnader. For the same reasons, fees and margins do not decrease for repeated transactions, including tap issues. Och det är av samma anledning som avgifter och marginaler inte minskar för återkommande transaktioner inklusive tappemissioner. For bond fund exposure, 2% plus per annum in margin, plus sales commission on man on the street retailing trades is not uncommon. När det gäller exponering mot obligationsfonder så är det inte ovanligt med marginal på mer än 2% per år plus försäljningsprovision för retailförsäljning för icke-professionella aktörer. OTC options on fund underlyings purchased by banks would have relatively lower margins as the purchaser would be highly sophisticated and the litigation advisory risk low. OTC-optioner på underliggande fonder som köps av banker har relativt lägre marginaler eftersom köparen är väldigt sofistikerad och risker av rådgivningsrisker och rättsliga processrisker är låga. However, even banks as purchasers pay rather high margins for fund underlyings, e.g. 1% per annum for the variant swap purchased by RBS and 1.5% per annum for the RBS Getting Noble option. Men trots allt detta så gör banker, alltså när banker uppträder som köpare så betalar de ganska höga marginaler för fondunderliggande, till exempel 1% per år för variansswappar som köptes av RBS och 1,5% för RBS Getting Noble option. Now this table contains the typo that I mentioned earlier. The Al-Masar CPPI trade, the issuer and intermediary annual margin should be 2% per annum, not 1.2%. Jag tror att den är dold bakom bilden där på. Flytta bilden. Så den här bilden innehåller det här skrivfelet som jag nämnde tidigare och vi kan se att när det gäller affären med Al-Masar CPPI, en trade-idé som hade en löptid på 10 år, så kan man se i kolumnen för årlig marginal för emittent och mellanhand, total marginal, att där hade jag skrivit 1,20%, men den korrekta siffran bör vara 2%. A CPPI trades allows an investor to have exposure to the upside potential of a risky asset.
En CPPI-handel tillåter en investerare att ha exponering mot uppsidan på en riskfylld tillgång. The outcome of the CPPI strategy is somewhat similar to that of buying a zero coupon bond plus a call option. Resultatet av en CPPI-struktur är liknande det som man får om man köper en nollkupongsobligation eller en köpoption. Within a warrant, the index is managed to cap the volatility. Within a CPPI, the index is managed to cap the gap risk. Och i en warrant så använder man index för att sätta ett tak för volatiliteten, och i en CPPI-struktur så använder man index för att sätta ett tak på gap-risken. A CPPI allows an investor to have exposure to the upside potential of a risky asset while providing a capital guarantee against downside risk. En CPPI-konstruktion tillåter investeraren att ha exponering mot uppsidan, potentiella uppsidan, alltså kursökningen för en riskabel tillgång, medan en CPPI-konstruktion sätter ett tak på gap-risken. Options, warrant, CPPI are all products that provide upside exposure to the underlying. Optioner, warranter och CPPI är alla produkter som ger exponering mot uppsidan. They all have the benefit of limited downside risk. Alla de utnyttjar fördelen att de har en begränsad risk för nedsida. In early 2011, I traded a $200 million fund-linked OTC option with Getting Noble Bank, a sophisticated purchaser. Tidigt 2011 så handlade jag en affär för 200 miljoner. Det var en fondlänkad produkt för Getting Noble som är en sofistikerad aktör. The fund basket was 50% emerging market equity funds, 25% emerging market bond funds, 25% a commodity fund. Och fondkorgen var 50% aktiefonder på tillväxtmarknader, 25% obligationsfonder på aktiemarknader och 25% råvarufonder. These mutual funds were retail share classes with relatively high fees, and they paid fund rebates to RBS. De här aktiefonderna hade en professionell investerare andelsklass och de hade rätt höga avgifter och de betalade rabatter till RBS. I charged a 1.5% per annum bank margin, plus I received a fund rebate of roughly 70 basis points per annum on our mutual fund hedge. Jag tog ut en 1,5% årlig avgift för banken och sen även 70 räntepunkter per år som hedgen på aktiefonden. This was a bank-to-bank transaction where Getting Noble wrapped our options into their own notes, and they on-sold their own notes to their retail investors. Getting Noble charged 2% per annum for itself. Och det här var en transaktion mellan två banker där Getting Noble paketerade våra optioner till värdepapper till instrument och de här instrumenten såldes sedan till privata investerare och Getting Noble tog ut en avgift på 2% per år för sig själva. My 2012 $100 million variant swap provided protection to RBS
on a basket of 50% emerging market equity funds and 50% emerging market bond funds. Och min variansswap på 100 miljoner från 2012 erbjöd skydd för ABS med en korg som utgjordes av 50% aktiefonder på tillväxtmarknader och 50% obligationsfonder på tillväxtmarknader. This transaction was executed to free up capacity for more trades. Den här transaktionen utfördes för att frigöra kapacitet för ytterligare handel. My Singapore CPPI, I worked with a couple of colleagues in sales marketing in Singapore. They distributed a 10-year CPPI product to local high net worth investors, family office, pension funds, insurance companies, and corporate treasuries through RBS Private Bank, taking distribution fees of 60 basis points per annum. Och min affär med en CPPI i Singapore var någonting som jag utförde tillsammans med kollegor som arbetade inom försäljning och marknadsföring i Singapore. Och det här var då en CPPI som hade en löptid på 10 år och den här vände sig då till lokala förmögna personer så inom försäkring, pension, företag och så vidare. Och det här skedde då genom RBS och där så utgick det en distributionsavgift på 60 räntepunkter per år. The bank margin was 1.2% per annum plus fund rebates. The underlying was a basket of funds which was rebalanced annually to maximize the risk-return ratio within limits. Och bankens marginal var 1,2% per år plus rabatter och det underliggande var en korg av fonder som hade årliga rabatter för att balansera förhållandet mellan risk och avkastning inom en viss gräns. RBS Private Bank sold 2 tranches, roughly 25 million trade notional in all. RBS privatbank sålde 2 delinvesteringar eller trancher som uppskattningsvis nådde 25 miljoner nominellt belopp på handel. This transaction is relevant because it was an intermediated transaction with institutional buyers on similar underlyings as the subject transactions. Och den här transaktionen är relevant för det var en transaktion i vilken det ingick mellanhänder med institutionella köpare och de underliggande tillgångarna är liknande de i de förmånstransaktionerna. My Al-Masar CPPI was a $50 million 10-year CPPI transaction. Och min affär med Al-Masai till 50 miljoner dollar var en CPPI-transaktion med löptid på 10 år. This was distributed by the Dubai-based fund manager to local high net worth investors, family offices, corporate treasuries, pension funds and insurance companies. Och den här distribuerades via en fondförvaltare som hade säte i Dubai och vände sig då till lokala förmögna personer, förmögna investerare såsom pensionsfonder, bolagskassor, pensionsplaner och försäkringar. The distribution fees were 80 bips per annum. The bank margin was 1.2% per annum plus a 0.5% fund rebate. Distribution fee 80%. Banks margin här 0.5%.
Och distributionsavgiften var 80 räntepunkter per år och bankens marginal var 1,2% per år plus 0,5% i rabatter. This transaction is relevant because it was an intermediated transaction with institutional buyers on a fund underlying. Och den här transaktionen har relevans eftersom det är en transaktion i vilken det ingick mellanhänder. Den skedde med institutionella köpare och den gjordes på underliggande fonder, alltså underliggande var fonder. Alpha Bank trades. These were typically one-year warrants on baskets of emerging markets equities and debt. Och min alfahandel, det här var då en varant på 1 år med en korg av aktier på tillväxtmarknader och skuldebrev på tillväxtmarknader. These were sold to Russian corporate investors investing through Cyprus. Sizes were small, typically only $1.2 million per trade. However, we sold these almost daily. $1.2 million per trade. Det här såldes till ryska företagsinvesterare och transaktionen gick via Cypern och de här affärerna hade en ganska liten storlek. Det var $1,2 miljoner per handel och de handlades dagligen. Alpha Bank distributed these. We paid Alpha Bank 1% for their distribution. We took a 1% margin for ourselves. Plus we had fund rebates, typically around 0.5 to 1% per annum on our hedge. Det här distribuerades via Alfa och då betalade vi Alfa 1% för det och sen behöll vi 1% för oss själva och så hade vi rabatter på 0,5 till 1% på säkringen. These transactions are relevant because they were intermediated repeat transactions with a high aggregate volume with institutional buyers on fund underlyings with same margins. Och de här transaktionerna är relevanta för att det skedde via mellanhänder och det var upprepade transaktioner och det var en sammanlagd volym och handeln skedde med institutionella köpare och det var fonder som underliggande och det var liknande marginaler. My Alfred Berg restructuring, I remember that RBS had a capital protected trade where the underlying had underperformed. We paid a 1.8% fee to Alfred Berg for the help contacting a number of institutional investors who had purchased these notes and for collecting voting forms. And for collecting? Voting forms. Transaktionen med Alfred Berg, det var ju en omstrukturering där RBS då stod för en kapitalskyddad transaktion där det underliggande i den här transaktionen inte hade presterat så som förväntat och därför så var det 1,8% som betalades till Alfred Berg och som hjälpte oss att kontakta institutionella investerare som då köpte de här papperna och sen samlade in röstformulär. We did not know the identities of these investors as Alfred Berg had not told us when the original trade was executed, although they turned out to be roughly half a dozen local authority pension funds. Vi kände inte till vilka dessa investerare var eftersom Alfred Berg inte underrättat oss om den här handeln när den från början utfördes. Men vi fick reda på att det var ett halvt dussin eller så lokala myndigheter som hade pensionsfonder. We gathered sufficient votes to approve the restructuring. The intermediary fee of 1.8% was equivalent to 1.2% annualized.
Och vi fick in tillräckligt röster för att kunna genomföra omstruktureringen och den här 1,8% mellanhandsavgiften motsvarades av en 1,2% avgift på årlig basis. Whilst at RBS, I traded some warrants and high-yield bond funds similar to the subject transactions for institutional clients in early 2011. När jag var på RBS så handlade jag med vissa warranter och obligationer med hög avkastning som liknar föremålstransaktionerna. Det här skedde tidigt 2011. These had a maturity of 2.5 years and they paid a 2.5% fee to SIP Nordic. Och de här hade en löptid på 2,5 år och de betalade en avgift på 2,5% till SIP Nordic. No distribution was involved as the institutional clients had approached SIP Nordic following a previous public offering. Och ingen distribution ingick i detta eftersom de institutionella kunderna hade kontaktat SIP direkt efter den tidigare börsnoteringen. The intermediary fee of 2.5% was equivalent to 1% annualized. I took the same margin of 2.5% for the bank, equivalent to another 1% annualized. Och mellanhandsavgiften på 2,5% motsvarar 1% då årsbasis och jag tog ut 2,5% för banken som då motsvarar 1% på årsbasis. I traded roughly $50 million over 3 tranches. RBS received fund rebates, roughly 40 bips per annum on our hedge size. Jag handlade för 50 miljoner US-dollar. Det var 3 delinvesteringar och RBS mottog rabatter på ungefär 40 räntepunkter per år för den här storleken på säkringen. These transactions are relevant because they were very similar products sold in Sweden to institutional investors in intermediated trades at considerable higher total margins. Och de här transaktionerna är relevanta då det är liknande produkter som hade sålts i Sverige till institutionella investerare i handel med mellanhänder och där marginalen var markant högre. I have used typical RBS pricing assumptions. And I have estimated Merrill Lynch margin was just 0.27%, 0.11% annualized. Marginalen, jag har använt typiska RBS prissättningsantaganden och min uppskattning av Merrill Lynch marginal att den låg på bara 0,27%, det vill säga 0,11 på årsbasis. Natixis margin was just 0.38%, 0.16% annualized. Och Natixis marginal var bara 0,38% eller 0,16% på årsbasis. Ska vi se, var det någonting som advokat Johansson? Jag tippar på 5 minuter innan det blir bra. Ja, det var det. Just det. 5 minuter ungefär. Vi behöver beräkna lunchpausen nu här, Knight. Så ungefär om 5 minuter. Där det är lämpligt att ta. In my opinion, these are very unusually low margins for fund-linked structured products. I have never seen such low bank margins for fund-linked products. Jag anser att det här är ovanligt låga marginaler för fondlänkade strukturerade produkter och jag har aldrig sett så låga marginaler för fondlänkade strukturerade produkter. At RBS for a similar transaction and customer, I would charge a minimum margin of 80 bips per annum and would look for fund rebates of 70 bips per annum on our trade data, excluding intermediary margin. I would charge more where possible.
Så för en liknande transaktion och en liknande kund för RBS så skulle jag ta ut en minimal marginal av 80 räntepunkter per år och så skulle jag försöka få fondrabatter på ungefär 70 räntepunkter per år på vår handelsdelta och det här exklusive mellanhandsmarginalen. Om det vore möjligt så skulle jag ta ut en högre avgift. More typically, the bank margin would be 1% to 1.2% per annum plus fund rebates, excluding intermediary margin. Men det var mycket mer vanligt att bankmarginalen låg på 1 till 1,2% per år plus fondrabatter exklusive av mellanhandsmarginalen. Without an intermediary and fee, I would seek to take a higher total margin for RBS. Om det inte skulle föreligga någon mellanhand och ingen avgift så skulle jag försöka ta ut en högre marginal för RBS. My reverse calculation of Vikram Kapoor's comparable transactions, table 13 of my report, generally aligns with the RBS approach. Och när jag har gjort en bakberäkning av jämförbara transaktioner av Vikram Kapoor, och det här är tabell 13 i mitt utlåtande, så i allmänhet så matchar den ganska väl RBSs metod. Är det frågor från advokat Johansson eller? Nej, vi fortsätter ett tag till och så kommer det frågor på slutet. Ja, varsågod. Right. This slide describes how RBS paid 1% per annum on a hedge to free up capacity in its limits. Nästa bild beskriver hur RBS betalar 1% på sin hedge för att frigöra kapacitet och sina limiter. This slide shows that I disagree with Mr. Theologitis on margins. Nästa bild beskriver varför jag inte håller med herr Theologitis när det gäller marginaler. In my experience, the intermediary fee of 3.15%, 1.28 annualized, that was paid to Oak seems reasonable, although a little bit higher than what RBS typically would pay to SIP Nordic. My own RBS SIP Nordic February 2012 trade had an intermediary fee up to 3%, 1.20% annualized. Also, the Oak fees seem reasonable given that the bank margins and P&L were exceptionally low. The total margin on these trades was therefore still low. Utifrån mina erfarenheter så är mellanhandsavgiften på 3,15% som motsvarar 1,28% på årsbasis, det som betalades till Oak. Det verkar vara rimligt, kanske något högre än det som RBS typiskt skulle betalade till SIP Nordic. Så i min egen handel mellan RBS och SIP Nordic från februari 2012 så fanns det en avgift i mellanhandeln som var upp till 3% eller motsvarande 1,20% per år. Det är också så att Oak-avgifter framstår som skäliga i och med att bankernas marginal och resultat var exceptionellt låga eller små. Så därför var den totala marginalen på dessa affärer fortfarande låg. Here is a table of intermediary fees showing that the subject transactions were on market. Nästa bild visar avgifter som betalas till mellanhänder och det här visar att föremålstransaktionerna var marknadsmässiga. In his report, Mr. Shao suggests that the fee for Oak of SEK 500,000 to 1 million
would be appropriate. In my opinion, this is absurdly low. He seems to tie the fee to man hours rather than to risk, which is the main factor. Och i sitt utlåtande anger Kjell att Oaks avgift på att det vore rimligt med en avgift för Oak i storleksordningen 500 000 till 1 miljon kronor, vilket jag tycker är absurt lågt. Han verkar koppla den här avgiften till antalet mantimmar snarare än till risken, och det är risken som är den huvudsakliga faktorn. Mr. Shao suggests that it would only take 50 to 100 man hours to arrange the subject transactions. I disagree. Och han påstår att det skulle ta cirka 50 till 100 mantimmar att arrangera föremålstransaktioner, vilket jag inte håller med om. In my experience, the average total margin of 1.42% annualized on the subject transactions is in line with the market for these kinds of transactions. Utifrån min erfarenhet så är den genomsnittliga totalmarginalen på 1,42% per år för föremålstransaktioner. Den är marknadsmässig för dessa typer av transaktioner. In the light of the fact that the subject transactions used institutional low fee fund share classes, the total margin is even more competitive. The overall fees were in line with and even below market for these kinds of transactions. Och med tanke på att föremålstransaktionerna använde sig av institutionella fondandelslag med låg avgift, så är blir totalmarginalen även mer konkurrenskraftig, och de totala avgifterna var marknadsmässiga, eller de till och med låg under marknaden för dessa typer av transaktioner. The issue price is determined by the issuing bank, taking into account the option price, the bank margin and the margin for the intermediary. Emissionspriset fastslås av den emitterande banken genom att ta hänsyn till optionspriset, bankens marginal och mellanhandens marginal. The bank would not allow the intermediary to choose a fee as high as it wants. Och banken skulle inte låta mellanhanden att ta ut en så hög avgift som mellanhanden vill. In the interest of time, I will skip a couple of slides. Jag kommer hoppa över några bilder för att spara tid. I think I have explained the concept of overall fees well enough by now. Jag anser att vid det här laget så har jag beskrivit konceptet av de totala avgifterna på ett ganska bra sätt. In my experience, the overall fees, total margins and fund fees combined on the subject transactions are low. Och utifrån mina erfarenheter så är den totala avgiftsmängden, det vill säga de totala marginalerna plus fondavgifterna tillsammans, är låga med avseende på föremålstransaktioner. On this slide, I compare my RBS SIP Nordic 2012 trade to the subject transactions. Den här bilden visar på en jämförelse mellan min handel från februari 2012, RBS SIP Nordic, och den jämförs med föremålstransaktioner. The overall fees were approximately 1% better per annum in the subject transactions. Och de sammanlagda avgifterna var ungefär 1% per år bättre för föremålstransaktionerna. Where I could calculate the fees, I put them into this table, particularly highlighted in yellow. Och vid de tillfällen då jag kunde räkna ut avgifterna så har jag skrivit in dem i den här tabellen, och det är kolumnen som är markerad med gult. The subject transaction fees were very low. Och avgifterna för föremålstransaktioner var väldigt låga.
Trading and sales are overseen by compliance and legal teams. Handel och försäljning överses av regelefterlevnadsavdelningen och den juridiska avdelningen. These teams would have checked that the prices, fees and margins were reasonable and in line with market. Large trade sizes such as the subject transactions would draw particular attention. Och dessa avdelningar skulle ha kontrollerat att priserna, avgifterna och marginalerna är skäliga och marknadsmässiga. Och stora affärer såsom föremålstransaktionerna, de tar man särskild hänsyn till. A fund-linked transaction, especially at the size of the subject transactions, would have been reviewed by people from legal, compliance, market risk, credit risk, operations and tax at a joint meeting following a report, say 15 to 25 pages, prepared by me, setting out the transaction in detail. Och en handel för en fondlänkt produkt, speciellt med tanke på storleken på föremålstransaktioner, den skulle ha granskats av medarbetarna från juridiska avdelningen, regelefterlevnadsavdelningen, risk, kredit, drift och skatteavdelningen, och det skulle göras vid ett möte med företrädare för alla dessa avdelningar utifrån en rapport på 25 sidor som då skulle förberedas av mig, där transaktionen skulle ha beskrivits i detalj. At RBS, we also had a policy for all structured product trades where if the annualized bank margin and intermediary fees exceeded 2% per annum, excluding fund rebates, the fee level needed a discussion and a special justification. Det fanns också en policy på RBS för all handel med strukturerade produkter att ifall bankmarginalen på årsbasis samt avgifter till mellanhänder om det översteg 2% per år exklusive fondrabatterna, så krävde en sån avgiftsnivå en särskild diskussion, och den skulle rättfärdigas särskilt. The 2% per annum fee level was frequently exceeded and approved on certain underlyings, including fund-linked products. Så den här nivån motsvarande 2% per år, den överstegs frekvent och den godkändes för vissa underliggande tillgångar inklusive fondlänkade produkter. As the issuer of the product, the bank would be equally concerned with all margins built into the issue price and would scrutinise the arranger margin just like the bank's own margin. Och som produktens emittent så skulle banken vara lika intresserad av alla marginaler som är inbyggda i emissionspriset, och därför skulle arrangörens marginal granskas på precis samma sätt som bankens egen marginal. This slide shows some reasons why I consider the quality of the structuring to be good. På den här bilden så ser ni några av anledningar till varför jag tycker att struktureringskvaliteten var god. Margins are a function of risk. This list shows the risks for Oak, and they are significant. Och marginal är en funktion av risk, och på den här bilden så listas Oaks olika risker, och de är ganska markanta. This slide replicates a table in my report where I show that Mr. Theologits is wrong to suggest the 2011 and the subject transactions are virtually the same. Den här bilden återspeglar en tabell från mitt utlåtande och det visar i sin tur att Theologites har fel när han menar att
2011 års transaktioner och föremålstransaktionerna är olika. Är de nästan samma? I note that the issue price for the 2011 trade was 10%, whereas the issue price for the subject transactions was 8%. Jag noterar att emissionspriset för 2011 års transaktioner var 10% och den var 8% för föremålstransaktionen. In particular, the use of 8 institutional low fund fees in the subject transactions is quite different to the use of 3 high fee relatively high fee retail funds in the 2011 trade. Och specifikt så är användandet av 8 ganska låga institutionella fondavgifter i föremålstransaktionerna. Det skiljer sig ganska mycket från användandet av 3 ganska höga avgifter för retail-transaktioner som är 2011. I also note that an index fee of 1.5% per annum is deducted from the 2011 trade. Jag vill också notera att en indexavgift av 1,5% per år dras av i 2011 års transaktioner. Mr. Shao and Mr. Theologitis have suggested that the transactions chosen for comparison by Vikram Kapoor were 1. all fund-linked retail transactions, and 2. that they generally have higher fees than institutional fund-linked transactions. Både Shell och Theologitis föreslår att transaktionerna som Kapoor valde ut för jämförelse var dels alla de var fondlänkade retail-transaktioner och 2. att avgifterna i allmänhet var för dessa transaktioner var högre än avgiften för institutionella fondlänkade transaktioner. I disagree. I note that several of the trades that Vikram Kapoor has used in his comparison are suggestive of institutional trades. The others appear to be the sort of product that RBS intended for high net worth investors and de facto unsophisticated institutional investors, such as the pension funds. Jag håller inte med om detta och jag noterar att flera av transaktioner som har använts av Kapoor i hans jämförelse, de antyder eller de liknar institutionell handel. De andra verkar vara en typ av produkt som RBS riktade till förmögna investorer och till de facto osofistikerade institutionella investorer såsom pensionsfonder. I also disagree with the second proposition. For fund-linked products similar to the subject transactions, there are no systematic price or margin differences between various purchaser categories, except for bank purchases. For example, RBS buying hedge exposure for 1% per annum. Jag har inte heller med det andra påståendet. För fondlänkade produkter som liknar föremålstransaktioner saknas det systematiska pris- eller marginalskillnader mellan olika kategorier av köpare med undantag av köpare som är banker, till exempel RBS exponering för att köpa säkring som motsvarar 1% per år. I have reviewed the term sheets used by Vikram Kapoor, and I see that there are 4 term sheets which clearly look to be structured for institutional investors. Jag har granskat term sheets i transaktioner som används av Vikram Kapoor och jag noterar att det finns 4 stycken term sheets som tydligt verkar vara strukturerade för institutionella kunder. 2 of these trades are issued by Natixis. These are very similar to the subject transactions. They have an identical fund basket and volatility cap to the subject transactions. These have no Asian averaging, the absence of which is an institutional marker. Although the trades are delineated in NOK, the investor bears USD currency risk,
NOK is just used for settlement. The total margin and overall fees are much worse for the investors than in the subject transactions. I also note that Norway banned the sale of structured products to retail investors in 2008. Två av dem har imiterats av Natixis och de är väldigt snarlika föremålstransaktionerna. Fondkorgen och volatilitetstaksnivån är identiska till det som används i föremålstransaktioner. Asiatiska medelvärdet används inte i dessa transaktioner och bristen på det asiatiska medelvärdet visar en markör av att det här är en institutionell transaktion. Och trots att handel nominellt är i norska kronor så har investorn exponering mot US dollar. Utan norska kronor används bara för avstämning. Och den totala marginalen och sammanlagda avgifter är mycket sämre för investerare jämfört med föremålstransaktioner. Och jag vill också notera att Norge förbjöd försäljning av strukturerade produkter till retailkunder under året 2008. Two trades are issued by Merrill Lynch. These are similar to the subject transactions. They use a shortened institutional fund basket consisting of just 6 of the 8 funds used by the subject transactions. They have the same volatility cap level as the subject transactions and similar short Asian tails consisting of just 4 Asian dates. Although the trades are denominated in SEK, the investor bears USD currency exposure. SEK is just used for settlement. The total margin and overall fees are much worse for the investors than the subject transactions. Och 2 är emitterade av Merrill Lynch och de liknar föremålstransaktionerna. Det som används där är en kortare institutionell fondkorg som består av bara 6 utav 8 fonder som användes i föremålstransaktionerna. Nivån på volatilitetstaket är samma som i föremålstransaktionerna och det finns liknande korta asiatiska svansar som består av 4 värderingsdatum. Och nominellt så är handeln i svenska kronor men investorn har exponering mot US dollar utan kronor används bara för avstämning. Och både den totala marginalen och de sammanlagda avgifterna är mycket värre för investerarna än föremålstransaktioner. These 4 trades appear to be institutional transactions for the reasons below. Och här ser vi anledningen till att de här 4 handel verkar vara institutionella transaktioner. In addition, 2 of Vikram Kapoor's comparable transactions were issued by RBS with my participation. These trades were aimed at high net worth investors and unsophisticated institutional investors. Ytterligare så är det så att 2 av Kapoors jämförbara transaktioner de imiterades av RBS med mitt deltagande och dessa transaktioner fokuserade på förmögna investerare och icke-sofistikerade institutionella investerare. In my opinion, looking at the term sheets for the comparison trades that Vikram Kapoor has used for his comparisons, these are a mixture of trades for high net worth investors and some kinds of institutional investors. These should be a reasonable selection for comparison. Och jag tycker att när man tittar på term sheets för jämförbara transaktioner som används av Kapoor så kan man se att det är en blandning av transaktioner för förmögna individuella investerare och någon typ av institutionella investerare och därför så är det ett rimligt urval för att genomföra jämförelser.
The annualized total margins and overall fees of the subject transactions are very competitive in relation to the 6 trades that I have just discussed. Totalmarginalen och de sammanlagda avgifterna i föremålstransaktionerna är väldigt konkurrenskraftiga jämfört med de 6 transaktioner som jag precis diskuterade. This is another very important slide. Det här är ytterligare en väldigt viktig bild. My RBS trades are highlighted in yellow. Mina RBS-transaktioner finns i gult. The 4 trades with institutional features are highlighted in red. De 4 transaktionerna med institutionella drag är markerade i rött. You can see that these all have higher annual margin than the subject transactions. Och man kan se att alla dessa har högre årliga marginaler än föremålstransaktionerna. Mr. Theologitis criticizes Vikram Kapoor's methodology for the reasons shown here. I believe he is wrong. Och Phoebus Theologitis kritiserar Vikram Kapoors metodologi av de anledningar som beskrivs här. Jag anser att han har fel. Even if there was some form of systematic bias affecting the valuations, since the subject transactions and the similar comparable transactions have been priced using these same methods, then the resulting margins should still be comparable. Även om det fanns något inslag av systematisk favorisering av en sida över den andra som påverkar värderingen, eftersom föremålstransaktionerna och de liknande jämförbara transaktionerna har prisats utifrån dessa samma metoder, så betyder det att den resulterande marginalen fortfarande borde vara jämförbar. The comparable transactions have all been selected for their similarity to the subject transactions, so any pricing bias should affect the margin calculation of the comparable transactions and the subject transactions in the same way. De jämförbara transaktionerna har alla valts ut för att de liknar föremålstransaktionerna, så om det förekommer någon snedvridning av prissättning så borde det ha en påverkan på beräkningen av marginalen hos de jämförbara transaktionerna och hos föremålstransaktionerna på samma sätt. In my opinion, it is reasonable to draw the conclusion that the subject transactions had particularly low annualized margins. Enligt mitt förmenande så är det rimligt att sluta sig till slutsatsen att föremålstransaktionerna hade särskilt låga marginaler på årsbasis. On this slide, I explained some major disagreements with Mr. Schall. På den här bilden så förklarar jag några större områden där jag inte tycker samma som Kjell. Mr. Schall suggests that the structure in arranging would have involved a maximum of about 50 to 100 man-hours. In my experience, this is a gross underestimate. Mr. Schall seems not to appreciate the amount of work involved in obtaining the necessary approvals. He also ignores the work of monitoring the trade valuations and making a secondary market over the trade life. It should be noted that neither Mr. Schall nor I have allocated any time to adapt the product to the pension fund regulations. Kjell antyder att struktureringen, arrangeringen skulle ha citat inbegripet ett maxantal av ungefär 50 till 100 arbetstimmar, slut på citat. I min erfarenhet så är det här en grav underskattning.
Shell verkar inte förstå mängden arbete som krävs i att inhämta de nödvändiga godkännandena. Han bortser också från arbetet som ingår med att bevaka handelsvärderingarna och med att skapa en sekundär eller andrahandsmarknad under transaktionens livslängd. Det bör noteras att varken Shell eller jag har tilldelat någon tid till att anpassa produkten till pensionsfondens regelverk. Mr. Shell states the risk and return can only be regarded as particularly catastrophic. He suggests comparing the actual 1% upside of pension fund assets under management with the potential downside 7% of pension fund assets under management. To compare risk and return, you have to compare the potential upside and the potential downside. The potential upside was almost unlimited. Shell säger att risken och avkastningen kan bara anses vara särskilt katastrofal. Och han föreslår att man kan jämföra den faktiska 1% uppsidan av det förvaltade förmögenheten hos pensionsfonden kan jämföras då med den potentiella nedsidan på 7% hos den förvaltade förmögenheten hos pensionsfonden. För att jämföra risk och avkastning så måste man jämföra den potentiella uppsidan och den potentiella nedsidan. Den potentiella uppsidan var nästan obegränsad. In my opinion, the observed actual US dollar investment return of plus 27.47% was very good. Min åsikt är att den observerade faktiska avkastningen på investeringen i US-dollar som var plus 27,47% var väldigt bra. This conclusion and summary is the same as I have mentioned earlier, so I will not discuss this slide. That concludes my presentation. Och de här slutsatserna och sammanfattningen av dessa är de samma som jag nämnt tidigare, så jag tänker inte gå igenom det igen, och därmed sagt så är min presentation klar. Advokat Johansson, varsågod. Ja, då har jag några frågor till dig, Colin. Thank you. Questions now from Counsel Johansson. Yes, Colin, I have some questions for you now. Som jag minns det målade Fibus Theologites upp en bild där det fanns en skarp uppdelning mellan trading och sales och de olika rollerna. As I remember it, Mr. Phoebus Theologites painted a picture of a very sharp division between trading and sales and their respective roles. Vad är din uppfattning om relationen mellan sales och trading på ABN och RBS avdelning för strukturerade produkter i allmänhet och inom ditt team särskilt? So what is your opinion on the relationship between sales and trading at ABN and RBS within structured products in general and in particular in your team? We had a very friendly, very collaborative approach with sales and trading. We went out to bars together. We had drinks together. We went to restaurants together. When it came to discussing the pricing of deals, we would sit down together, discuss what we thought was reasonable. That was it. Ja, vi hade en väldigt vänskaplig relation och samarbete med försäljningsavdelningen och tradingavdelningen. Vi brukade umgås, gå på barer, ta något att dricka, gå ut på restaurang och äta tillsammans. Och när det blev dags att diskutera prissättningen av en affär, då satte vi oss ner tillsammans för att diskutera oss fram till vad vi ansåg vara ett rimligt pris. Vem av sales och trading skulle du säga hade den bästa kunskapen om prisläget på marknaden?
Who between sales and trading would you say had the best knowledge as to the pricing situation on the market? Within the fund derivatives world, I would have the best knowledge of the market. I would say all the transactions I was doing and look at the prices, the risks, and I would have the knowledge base there. The salespeople were mainly focusing on equity derivatives transactions, and they would have better knowledge of equity derivatives transactions than I would. Ja, när det gäller fondderivat så var jag den som hade bäst kännedom om marknaden och i alla mina transaktioner som jag genomförde så kan man se det på pris och på risksättning, på risk och på pris och det var jag som hade den kännedomen när det gäller det. Inom försäljningsavdelningen så fokuserade man mer på transaktioner med aktiederivat och när det gäller dem så hade de en bättre uppfattning om prissättning där än jag hade. Fibes Theologitis har uppgivit att han arbetade på ABN AMRO och RBS under åren 2005 till 2009. Detta överlappar med din tid på de här bankerna under 2006 till 2012 och samma kontor i London. So Mr. Phoebus Theologitis said that he had worked at ABN AMRO and RBS from 2005 to 2009, and this time period overlaps with the time that you've been working in these places from 2006 to 2012, and that being from the same office based in London. Ja. Så kan du minnas att Phoebus Theologitis har deltagit i någon kapacitet i någon av dina transaktioner? So the question is, can you remember that Mr. Theologitis has participated in any capacity to any extent in any of your transactions? No, certainly not. I've never heard of Mr. Theologitis. I've asked a few people I am in contact with whether they remember him, and none of them remembered him. I searched on LinkedIn and I noticed we had one person in common. So I asked that guy whether he remembered Phoebus. He said he was hired by Phoebus and then Phoebus moved into a different team and he doesn't know what happened to him after that. Nej, verkligen inte. Jag har aldrig hört talas om Phoebus Theologitis och det var så att jag frågade ett par personer om de mindes honom och det var ingen som gjorde det. Så att jag sökte lite på honom och jag kollade på LinkedIn och där visade det sig att vi hade en kontakt gemensamt. Så att jag frågade den här killen om han mindes Phoebus Theologitis och då sa han att han blev anlitad av Phoebus Theologitis men att han sedan gick vidare då till en annan arbetsgrupp och han vet inte vad som har hänt med Phoebus efter detta. Vilket eller vilka team inom ABN och RBS gjorde derivat på fonder till institutionella kunder? Which team or which teams at ABN and RBS did derivatives on funds for institutional clients? Within ABN AMRO 2006 up to kind of 2008, there was my team were within credit group and we were doing fund linked derivatives trades for institutional investors. There was a fund linked derivatives team within equities which was private investor products and they did trades for retail investors only. Around 2007, before ABN and RBS merged, RBS set up a small fund derivatives team. But I can't imagine that Mr. Phoebus was involved with the RBS team if he was coming from ABN.
på ABN AMRO från 2006 fram till ungefär 2008 så var det min arbetsgrupp som fanns som jobbade inom kreditgruppen och vi utförde fondlänkade derivattransaktioner för institutionella kunder och inom equities-avdelningen så fanns det vissa som utförde sådana för privata investerare och gjorde transaktioner endast för icke-proportionella investerare. Och sedan 2007, så innan sammanslagningen mellan dessa två, så hade RBS en liten arbetsgrupp som arbetade med fondderivat, men jag kan inte tänka mig att Fibus Theologites skulle ha varit inblandad i det om han kom från ABN. Har du tittat på Fibus Theologites CV? Have you reviewed the CV of Mr. Theologites? Yes, I have. Ja, det har jag. Vad uppfattar du att hans roll var på ABN AMRO och RBS? How did you understand what was your understanding of what his role was at ABN and RBS? It seems quite hard to understand. He mentions risk. So, but people I spoke to in risk said he didn't work there. He mentions, I think he seems to have been fulfilling the role that was called a strategist, where he would have sat within equities coming up with trade ideas for the salespeople. Ja, det förefaller lite svårt att förstå. Jag lägger märke till att han nämner risk, men de personer som jobbade inom riskavdelningen som jag har pratat med säger att han inte arbetade hos dem. Så att det verkar som att hans roll har varit vad man skulle kalla någon som arbetade med strategi. Och det skulle då ha varit inom aktier med att komma på idéer för handel för säljavdelningen. Mr. Fibus Theologites har i sitt utlåtande flera gånger skrivit att underliggande i de aktuella transaktionerna var ETFer. Vad är din åsikt om det? So Mr. Theologites has repeatedly stated in his expert opinion that the underlying in the subject transactions were ETFs. What's your opinion on that? Well, he is clearly wrong. ETFs are a very different type of product to the mutual funds that were the underlyings of the subject transactions. Ja, han har helt klart fel. Alltså ETF är en väldigt annorlunda typ av produkt än de aktiefonder som var underliggande i föremålstransaktionerna. Kan du utveckla vad en ETF är? Could you please expand on what an ETF is? An ETF is an exchange traded fund. They're listed on the stock exchanges just like equities. They have a bid offer spread like equities. They trade throughout the day like equities. Whereas a mutual fund, which is the actual underlying of the subject transactions, these are, you have to open an account with the fund manager to subscribe or redeem these. You can only subscribe once per day. There is potentially less liquidity on mutual funds because the fund manager can apply gates. Before you were to use a mutual fund in a transaction, you would generally check with the fund manager to make sure he was comfortable with that. Ja, ETFer är börshandlade fonder och de är noterade på börser precis som aktier är. De har en spridning mellan köp- och säljkurs precis som aktier och de kan handlas under dagen på samma sätt som aktier kan. När det gäller aktiefonder som var det underliggande i föremålstransaktionerna,
Då är det så att man måste öppna ett konto med fondförvaltaren och sen så är det regler för hur man kan teckna och hur man kan göra inlösning, och teckning kan bara äga rum en gång om dagen. Och sen är det även så att det finns en mindre likviditet i dessa på grund av det att fondförvaltaren kan sätta upp så kallad gating. Och innan man använder sig av en sådan aktiefond i en transaktion så måste man koppla till fondförvaltaren för att få ett godkännande om de känner sig bekväma med det. Nu får jag bara säga att nu översätts mutual funds till aktiefond och det är ju inte rätt. Alltså. Man kan, jag menar inte att kritisera det. Säga att det kan översättas på ett annat sätt. Incorrect. Ja, det finns 7-8 alternativ. Men om det var mutual funds i den här... Jag tror att du kan använda, alltså precision här är viktigt, så att jag tror att du kan använda ordet mutual fund, för det är ändå ett etablerat begrepp. We will not translate the word mutual fund to not have any confusion as to the terminology. So mutual fund will be used in Swedish as well. Tack. Fibes Theologites sa också i sitt förhör att kontakter med fondförvaltare i syfte att förhandla fram en ny fondandelsklass för den emitterande banken med lägre avgifter endast borde ta några timmar. Vad är din kommentar till det? Mr. Theologites also stated in his examination that contacting the fund manager in order to negotiate fund share classes for the issuing bank to have a lower fee would only take a couple of hours. What is your comment on this? But that seems to be an extraordinary statement. These fund managers are very large, established firms, very staid. They would, if they were asked to create a new share class, they would have to presumably go through a whole load of regulatory hurdles, getting internal approval from their compliance legal teams. It would be I think it would be a process, a very long process. Ja, det här förefaller vara ett extraordinärt påstående att göra. Dessa fondförvaltare är ju sådana som har en viss rang, de är etablerade, de är väldigt stora. Och om de blir ombedda att skapa en ny andelsklass så finns det ju massa regelverksmässiga hinder på vägen för att uppnå detta. Det är någonting som man måste få godkännande för internt. Man måste kolla med regelefterlevnadsavdelningen, rättsenheten. Så att jag anser att det här skulle vara en väldigt lång process. Mm. Fibes Theologites sa i sitt förhör så här, och det här är ju också en översättning då. Vad gäller godkännandet av en underliggande fond för någon som är intresserad av att investera betydande belopp i fonden. De skulle välkomnas med öppna armar. Den här idén om en vecka och så vidare, jag anser det högst ifrågasättbart. Varför skulle någon vägra en investering för en investerare som skulle köpa 50 eller 100 miljoner i din fond? Kan du förklara varför? And the following statement was also made by Mr. Theologites in his examination, and this is the translation then of what he said, that when it comes to approvals of underlying funds, if there is if there's an interest in making an investment of a significant amount of money, then that person who wanted to make that investment would be welcomed with open arms. So that this would take a week is something that I would call into question. If somebody approaches the fund and wants to invest 50 to 100 million, why would such an investor be refused?
Is that something that you can shed any light on? When you use a fund as the underlying for a structured product, you have to rebalance the hedge each time the market, as the market price moves. In say a warrant, if the market price of the underlying rises, then the option becomes more valuable. Its delta rises, and so you would have to buy more of the underlying fund shares. Conversely, if the price of the underlying falls, then you would have to sell some. So there's a constant rebalancing going on. That means that the fund manager is constantly having to buy and sell the underlying assets of the fund, which incurs transaction fees. That's more so, even more so, if like in the subject transactions, you have a volatility cap. And it's even worse in cases such as my Getting Noble trade, where the trade had a stop loss feature. Potentially the entire hedge could be liquidated and then repurchase the gain a few days later. När man använder sig av en fond som underliggande i en strukturerad produkt så är det så att man konstant måste få hedgen, alltså säkringen i balans varje gång som det sker en kursrörelse av marknadspriset. Så om man har en warrant, om det är så att marknadspriset stiger, då så går ju optionen upp i värde och deltat går upp och då kanske man behöver köpa mer underliggande fondandelar. Men om priset på det underliggande sjunker, då kanske man behöver sälja dessa. Så det är ju en sådan konstant ombalansering och aktivitet för att uppnå balans. Så att fondförvaltarna behöver ju hela tiden utföra de här transaktionerna för att uppnå balansen och då så utgår det ju även transaktionsavgifter och det är så i även större utsträckning om det finns ett tak för volatiliteten. Och även i min transaktion med Getting Noble då blev det ju så i ännu större utsträckning på grund av att det fanns ett sånt här drag med stop and loss, en sådan funktion. Så att det är ju så att potentiellt så kanske hela säkringen, alltså hela hedgen behöver likvideras bara för att återigen behöva köpas in ett par dagar senare. Och vad tycker fondförvaltare om att ett sånt stort uttag görs ur deras fond? And what do fund managers think about having such a substantial withdrawal from their fund? Well, they don't like it, of course, because it costs each time they receive an investment, a subscription, they invest into the underlying fund assets and they have to pay fees to purchase those assets. If we then were to go and redeem a few days later, they would have to go and sell a large volume of those assets, incurring further fees. You know, if these people have worked hard to generate good performance, then it would greatly, the fees there would reduce the fund performance and they would go down the rankings in the fund charts. We would generally select the very best funds for our products. So, you know, this would destroy, they would have a hard-earned reputation and this would destroy their performance. Ja, det här är ju såklart någonting som de inte tycker särskilt mycket om. För varje gång som det sker en investering eller att man tecknar in sig så görs ju en investering i
de underliggande fondtillgångarna, och då så måste man avlägga vissa avgifter för att genomföra dessa köp, och om man då sedan dyker upp bara ett par dagar senare för att lösa in detta, ja men då behöver man ju sälja motsvarande igen, och då blir det ytterligare transaktioner som uppbådar ytterligare avgifter. Så att om det är så att en fondförvaltare har arbetat väldigt hårt för att få en god utveckling i sin fond, så är det ju så att de här avgifterna då som uppstår kommer minska den goda utvecklingen i fonden, och det kan göra att fonden faller i rankningen över fonder. Och i allmänhet är det ju så att vi väljer de fonder som har allra bäst utveckling för våra produkter. Så det här är ju någonting som skulle påverka deras rykte och kunna förstöra kursutvecklingen för fonden. Fibus Theologites sa också i sitt förhör att du i dina beräkningar av det teoretiska värdet hade bumpat upp eller höjt den maximala volatiliteten som någonsin kunde existera i den här produkten. During his examination, Mr. Theologites said that when you calculated the theoretical value, you bumped up the maximum possible volatility which could have existed in this product. Och han sa att du hade höjt den med 1% ytterligare och därför fått ett högre teoretiskt värde. Vad är din kommentar? So he said that you increased it by another 1%, therefore resulting in a high theoretical value. What's your comment to that? That, in my experience, that is the standard way these volatility target products are priced. The volatility target product volatility target mechanism does not constrain the volatility at 5%. It targets 5%. The 5% level can and often is frequently breached. The way most banks look at this is they price using the volatility target level plus a safety buffer. I put together a back test of the fund basket and looked at its volatility, and 1% was probably the minimum safety buffer I thought that any bank would use. Det här är ganska standardförfarande för de här produkterna med volatilitetsmålet och när de prissätts. Så faktumet att volatilitetsmålet finns i en produkt, den begränsar inte volatiliteten vid 5%, utan den målet för volatiliteten ligger på 5%, men det här 5% värdet kan och överskridas och oftast överskrids de facto. Så normalt sett de flesta bankerna när de prissätter den här maximala volatilitetsmålet så lägger de på en säkerhetsbuffert, och när jag baktestade den här korgen med avseende på volatiliteten så tyckte jag att 1% var den minsta säkerhetsmarginal eller säkerhetsbufferten som vilken bank som helst skulle ha lagt på. Fibus Theologites gjorde en jämförelse mellan 2011 års affär och de aktuella transaktionerna. Enligt din mening upptäckte han de skillnader som du skulle anse vara väsentliga? Mr. Theologites, he conducted a comparison between the 2011 year's trade and the subject transactions. In your opinion, did he manage to discover the significant differences or distinctions? I think he missed a few significant differences. First of all, the 2011 trade issue price was higher. Jag tror att han missade några väsentliga skillnader. Emissionspriset för 2011 transaktionen var högre. The 2011 trade had an index fee of
1.50% per annum, which wasn't in the subject transactions, that would have an effect of cheapening the option price. 2011 års transaktion hade en indexavgift på 1,50% per år, vilket saknades i de i målet aktuella transaktionerna, och resultatet av det här hade lett till att optionspriset hade blivit billigare. The effect of the index fee would be to make the option payout much lower for the investors. För att förekomsten av indexavgiften skulle ha som effekt att optionsutbetalningen skulle bli mycket lägre för investerarna. The 2011 trade also had a wide financing spread. I think it was about 30 bips and 1.67. Transaktionen 2011 års transaktion hade också en mycket bredare finansiell spread. Jag tror att det var mellan cirka 30 räntepunkter och 1,67. Fibers teologiter sa också att den här affären skulle aldrig kunna explodera i ditt ansikte eller exponera dig mot någonting udda. Vad är din kommentar till det? Mr. Teologitis also said that this transaction could never have exploded in your face or could have never exposed you to anything odd. What would be your comments to that? Well, the underlying funds are relatively high risk for mutual funds. I don't think that statement is correct. In my report, I gave an example of what would happen if the fund basket fell 20%. I gave a case based on the trade structure at inception, which gave a potential loss of 7% trade notional. But that is far from the worst case. The worst case would be if the trade was just slightly in the money prior to the averaging period starting. Perhaps the option would be worth 2%. Perhaps the hedge might drop, say, 20% in value if there was a market illiquidity and market crash. And then the bank could lose, say, 18% trade notional. Given the size of these transactions, that would be around $70 million. I think that would be quite significant. Ja, med tanke på att underliggande fonden har en ganska hög risk för en mutual fund, så tycker jag inte att det här påståendet är riktigt. I mitt utlåtande så ger jag en exempel där fondborgen faller 20%, och det här, med tanke på handelsstrukturen från början, så kan det leda till en minskning av det nominella värdet med 7%, vilket är inte det så att säga, absolut sämsta som kan hända. Det som är det absolut sämsta som kan hända är att om den här traden är så att säga in the money precis innan den här genomsnittlighetsperioden och optionen är på cirka 40%, på cirka 2%, men om underliggande tappar 20% i värde på grund av bristen på likviditet i marknaden eller på grund av en marknadskrasch. Och då kan banken förlora 18% av det nominella värdet på den här handeln, och med tanke på storleken på hela affären så motsvarar det cirka $70 miljoner, vilket jag anser är ett betydande belopp. Tack.
Fibers Teologitis har i sitt första utlåtande hävdat att den typiska marginalen på transaktioner som de aktuella transaktionerna skulle vara 0,5 till 1% totalt över 2,5 år. Vad anser du om det? In his first opinion, Mr. Teologitis says that the typical margin for the kind of transactions which the subject transactions were would be 0.5 to 1% in total over the entire duration, which is 2.5 years. What would be your comment to that? I completely disagree. I think that would seem very, very low for fund derivatives transactions. I mean, you might be looking at a very basic fee of 1% per annum for these types of trades on these types of underlyings. Jag skulle inte alls hålla med. Det här framstår som väldigt lågt för ett fondderivat transaktion. Man tittar åtminstone på en grundavgift på 1% per år för den här typen av handel med den här typen av underliggande. Kan den här marginalen vara ungefär okej för någon annan typ av produkt? Could this kind of margin be kind of okay for a different kind of product? I think the kind of margins that Mr. Theologitis is proposing are probably more coming from his experience of equity derivatives. Jag tror att de här marginalerna som Teologitis föreslår, de grundar sig mera på hans erfarenheter av aktiederivat. Fibers Teologitis sa också i sitt förhör att det skulle ha eskalerats till ledningen om du skulle ta 0,8% per år i marginal. Vad har du för kommentar? Förlåt, 0,8 eller 8? 0,8% per år. Mr. Theologitis also saw during the course of his examination that the charging of a margin of 0.8% per annum would have been escalated to the level of the management. Do you have any comments to that statement? A margin of 0.8% per annum would be quite low, as I said, for the trades. I think, as I mentioned earlier, our policy on fees would only escalate above 2% per annum. Som jag nämnde tidigare så är 0,5% per år ganska låg marginal för den här typen av handel. Precis som jag sa tidigare så skedde eskaleringen bara vid marginal som översteg 2% per år. Har du någonsin de facto fått en påhälsning från ledningen när du har tagit över 0,8% per år i marginal på fondlänkade produkter? In your actual experiences, was were ever told off by the management or were ever contacted by the management when you would have a margin of 0.8 per annum for fund-linked products? No. Nej. Med tanke på vad du precis har svarat och vad du har läst i Fibers Teologitis utlåtanden, hur skulle du bedöma hans kompetens inom fondlänkade produkter? So based on the answers you've just given and based on what you've read in Mr. Teologitis' opinion, what would be your conclusion about his level of competence with respect to the fund-linked product? I think his experience comes mostly from equity derivatives. It looks to me that he has very little fund-linked experience. Hans erfarenhet verkar mest komma från aktiederivat. Det framstår som han har väldigt begränsad erfarenhet av fondlänkade produkter. Har du varit med om att någon som har faktisk erfarenhet av fondlänkande derivat gör den typen av uttalanden som Fibers Teologitis har gjort? Have you ever been in a situation when someone with an actual knowledge of
fund-linked derivatives would make the statements of the same kind of nature which were made by Mr. Theologitis? No, absolutely not. I mean, to mistake a ETF for a mutual fund is, you can't, they're completely different products. Nej, det har jag inte. Jag menar att ta fel att sammanblanda en ETF med en mutual fund, det går inte, det är helt olika produkter. Vilka lärdomar kan man dra av Fibers Theologitis uttalanden, tycker du? In your opinion, what kind of conclusions could be made from Mr. Theologitis' opinion? I don't think they're very helpful. Jag anser inte att hans utlåtanden är särskilt hjälpsamma. Har du några motsvarande reflektioner på Henrik Kjells utlåtande och uttalanden? Do you have any corresponding comments to Mr. Kjell's opinions and statements? I think that Mr. Schell generally does a somewhat better job than Mr. Theologitis, but Mr. Schell also seems to have a equity derivatives background. Jag tycker att i allmänhet så har Kjell gjort sitt jobb något bättre än Theologitis, men det verkar också att Kjell har mest bakgrund inom aktiederivat. Tack. Är vi klara? Och då kanske vi ska ta en paus, och sen så går vi vidare. Vi tar 20 minuters paus. Sveriges försvarare har några frågor. Nej, tack. Har Olle Markussons försvarare några frågor? Nej. Har Åklagarmyndigheten frågor? Nej, tack. Ingen. Pensionsmyndigheten? Ja. Varsågod. Jag skulle nog behöva presentationssladd. Ja, sladden också. Sladden. Den är där. Jag tror att det är 2 sladdar. Så att om... primecrime.se. Och advokat Svensson får gärna vrida mikrofonen. Om det är advokat Svensson. Det är advokat Karl. Varsågod. Ja. Jag tänkte börja med att ställa några frågor som relaterar till att du inte kände igen vem Fibers Theologitis är eller var. Vad är skillnaden mellan vad var skillnaden mellan en managing director och en senior director på ABN AMRO? So I would like to start by asking you some questions related to the fact that you said that you didn't know who Mr. Theologitis was. So I would like to ask, what was the difference between a managing director and a senior director at ABN AMRO? I struggle to think of kind of formal differences. I certainly wasn't a managing director. I wasn't a managing director. A managing director might be in charge of a small team of people. Jag har lite svårt att komma fram till hur jag skulle kunna förklara skillnaderna där. Jag var verkligen inte en managing director. Någon som var managing director kanske skulle vara ansvarig för en liten grupp människor. Fibers Theologitis, han var managing director och i ledningsposition, vilket möjligen förklarar varför han anställde din bekant. Kan det vara en förklaring till att du inte känner igen honom?
Phoebus Dirigitis was a managing director, and he also held a management position, which might explain why he was the person who hired the acquaintance of yours that you mentioned. Could that explain why you don't know him? I would have thought if he was somebody who was important on the trading floor, then I would have known him. Jag skulle tro att om han hade varit någon som var en viktig person på tradinggolvet så skulle jag ha känt till honom. Skulle du säga att någon som hade titlarna Global Head of Structuring, Global Head of Execution skulle klassas som förhållandevis viktig på trading floor? Would you say that somebody who held the titles Global Head of Structuring and Global Head of Execution would be classified as a person who was quite important on the trading floor? I've never heard of the title Global Head of Execution. Global Head of Structuring. Wow. All I can say is I didn't know Mr. Fiolichus, and none of the people I contacted remember him at all, apart from this one guy. Jag har aldrig hört talas om titeln Global Head of Execution och vet inte, Global Head of Structuring. Allt jag kan uppge att jag inte känner Phoebus Dirigitis och det var även så att de personer som jag pratade med inte kom ihåg honom förutom den här killen. På din hemsida eller Alpha Quantums hemsida står att ni erbjuder service om man är anklagad för oegentligheter. Vad är det för service ni då erbjuder? On your website or on the website of Alpha Quantum, it says that you provide services to individuals who stand accused of impropriety. What sort of services is it that you offer? I have, well, one case I had was for a Crete. For one case I had was for a guy called George Yuramov, who was accused of fraud by a Crete bank, a Russian bank based in London. Crete bank, Ett ärende som jag hade, det var för en person som hette George Udinov som var anklagad för, eller misstänkt för bedrägeri genom en Kriti-bank som var en rysk bank med säte i London. Ja, men min fråga var mer, vad är det för service du erbjuder? Right, okay, but my question was more about what services is it that you offer, that you provide? I basically have financial knowledge and trading experience and understanding, and I I work with lawyers and try to explain the issues involved. Ja, det är ju så att jag besitter finansiell kunskap och erfarenhet från trading och förståelse kring detta, så att jag arbetar med juridiska ombud för att förklara frågorna som fallen rör. Det står på din hemsida att du också kan bistå vid val av lämpliga produkter inom området strukturerade produkter och fair pricing. Vad är det för service som du kan erbjuda? On your website, it also says that you can be of assistance in the choice of suitable products within structured products and in offering fair pricing. What services is it that you offer in respect to this?
if somebody wanted assistance with option pricing, then I would be happy to look at the product and see if it was within my experience to price. So far, I've never had any client inquiries along those lines. I did have a case once where a client, an investor based in Northern Ireland, had purchased the gold option from RBS, and they were convinced that RBS had paid them out an incorrect price. When I reviewed the term sheet of the product, I decided that RBS had paid them the correct price. And when I had a look at the client's notes, I realized that the client had misunderstood the payout of the product. Om det är så att någon skulle vilja ha hjälp med prissättning av optioner, då skulle jag vara glad att kunna stå till tjänst genom att titta på det här och se om jag hade erfarenhet för att kunna ge prissättning för det här. Men hittills så har jag inte mottagit några sådana kundförfrågningar. Men jag hade ett ärende där det var en kund, en investerare från Nordirland som hade köpt en guldoption via RBS, och den här investeraren var övertygad om att RBS hade betalat dem ett inkorrekt pris. Och då så granskade jag de slutliga villkoren på term sheet och kunde se då att RBS hade gjort korrekt pris, och sedan så tittade jag igenom kundens anteckningar och kom fram till slutsatsen att det var kunden som hade missförstått betalningsmekanismen. Okej. Så hade du kunnat bistå en kund vid inköp av strukturerade produkter för att säkerställa ett bra pris, bästa pris? So would you have been able to assist a customer in the buying of structured products in order to ensure a good price, the best price? Depending what type of product it was, then potentially yes. Ja, beroende på vilken typ av produkt det rörde sig om, så potentiellt ja. Okej. I dina uppdrag brukar du ta betalt mot timtaxa eller på något annat sätt? When you do these jobs, do you charge an hourly rate, or are you remunerated in some different way? I charge £650 an hour. Jag tar ut betalning på 650 pund per timme. Okej, ska vi ta punkten 504. Jag tänkte ställa en fråga om någonting du skriver i ditt utlåtande. I would like to proceed to ask you a question about something that you put in your expert opinion. Yes. Så. Du anger i punkten 504 att i investmentbankernas pris ingår allt. Strukturering, hedging etc. Sen anger du att man bara får betalt genom affärer man vinner. Sen anger du att man tar en hög avgift för att det måste täcka kostnaderna för affärerna man inte vinner. Då är min fråga. Är det inte så i alla verksamheter? När är det inte så att du genom en marginal måste försöka täcka verksamhetskostnaderna? So here in paragraph 504, you write that in the price charged by investment banks, they include everything such as structuring, hedging, etc. And then you go on to say that they only receive payment if they win the deal. And therefore, it is necessary to have a high fee to cover the costs for the deals that you do not win.
But my question is, isn't that always the case? When is it not the case that you have to charge a margin to cover operational costs? A high rate is charged to the successful deals because there are many trades which don't proceed to execution, and so no fee is charged to the client in that case. Det är höga arvoden som man kräver för de affärer med vilken man når framgång, eftersom det finns många handelstransaktioner där man inte går vidare till avslut och utförande, och i det fallet så utgår ju det inget arvode till kunden. Okej, det var inte riktigt svar på min fråga, men vi går vidare. Okay, that's not really an answer to my question, but let's proceed. Du sa att fondförvaltare typiskt är sofistikerade, eller i allmänhet sofistikerade. You said that fund managers are in general sophisticated. Vad kännetecknar, eller vad menas med i allmänhet sofistikerade investerare? What is meant by this phrase, sophisticated investors in general? Some fund managers are sophisticated, some fund managers may not be sophisticated. In the case of perhaps a small pension fund, they would not necessarily be sophisticated. They wouldn't have a small pension fund wouldn't have its own trading or pricing team. They would rely on, say, distributors or arrangers for advice. Ja, en del fondförvaltare är sofistikerade och det kan vara fallet att andra inte är det. När det gäller en mindre pensionsfond så är inte den nödvändigtvis sofistikerad, och en mindre pensionsfond har inte egna interna avdelningar för trading och prissättning, utan därför måste man förlita sig på distributörer och arrangerare för pris. Okej. Jag tänkte ställa en fråga om punkten 239 i vilken du anger en rad omständigheter som du beaktar vid prissättningen som trader. Varför nämner du inte konkurrenternas eventuella priser under den här punkten? Behöver inte konkurrenternas eventuella priser beaktas? I would like to ask a question in relation to paragraph 239 in your report, where you list a host of different circumstances that you would take into consideration when you would price a trade, but you don't make any mention of the pricing of the competitors. Is this not something that is necessary to take into consideration? Well, at RBS, ABN AMRO, not many of our trades were subject to competition. Within say the Nordics, we used the distributor SIP Nordic, and we would come up with a reasonable price, and so long as it was a reasonable price, we would go ahead with the trade on that basis. Hos RBS och ABN AMRO så hade vi inte många handelstransaktioner som konkurrensutsattes, och inom Norden så
använde vi oss av distributören SIP Nordic och då kom vi fram till ett rimligt pris och om vi ansåg detta var rimligt då gick vi vidare med affären. Hade ni en aktör som SIP Nordic i alla geografiska områden? Anledningen till att jag ställer är hur gjorde ni om det inte fanns en SIP Nordic? Behövde du inte beakta konkurrenternas eventuella priser då? Did you have an entity like SIP Nordic in other or in all your geographical areas as well? The reason I'm asking if you did is what would happen if you didn't have somebody like SIP Nordic? Wouldn't it be necessary then in those circumstances to open the pricing up to competition? No, not really. I can think of a number of examples. In 2011, I believe it was, I had a investor from the Middle East who had purchased a product from Deutsche Bank, a call option on a hedge fund with a capital guarantee. He wanted to unwind the capital protection with Deutsche Bank and transfer it to capital protection provided by RBS. And so, well, the reason was that RBS Treasury was paying LIBOR plus 500 at that time. And so in that case there, the client was specifically coming to RBS only because of our high funding spread. Nej, egentligen inte. Jag kan komma på ett antal olika exempel. 2011 till exempel så hade jag kontakt med en investerare från Mellanöstern som hade köpt en produkt genom Deutsche Bank som var en köpoption på en hedgefond med en kapitalgaranti. Och nu så ville han avveckla det här kapitalskyddet hos Deutsche Bank och istället göra det genom RBS. Och anledningen till det här var att RBS vid den här tiden betalade LIBOR plus 500. Så därför ville den här kunden då övergå till RBS eftersom de kunde erbjuda en hög spread på finansieringen. Another example would be my 2007 Porsche trade. Porsche Treasury had a large amount of money, as I understood, with various banks. They had a previous product that was expiring. They had a previous product with ABN AMRO that was expiring, and they wanted us to come up with a new product for ABN AMRO. Och ett annat exempel som jag kan komma på är min affär 2007 med Porsche där det var så att det fanns kassaavdelning med mycket pengar hos olika banker och de hade tidigare haft en produkt som genom ABN och den här produkten närmade sig löptidens slut så därför ville de nu skapa en ny produkt genom ABN. Okej. I punkten 630 som du ser framför dig så anger du att bankerna Natixis och Merrill Lynch satte för låga priser. Men jag antar att vi kan vara överens om att det i nu aktuellt fall fanns 2 investmentbanker som faktiskt var villiga att emittera mot en nettoersättning om 4,85%.
In paragraph 630 that you see in front of you, you write that the price offered by Natixis and Merrill Lynch was too low, but I suppose that we can agree that in this case there were actually two investment banks who were willing to issue at a net price of 4.85%. Yes. Ja. Ja. Yes. Ja. Är vi också överens om att det relevanta ur en köpares perspektiv är det priser som investmentbanker faktiskt är beredda att erbjuda köparen, inte om du eventuellt kommer till slutsatsen att bankerna borde ha lämnat högre priser? Can we also agree that what is of relevance to the buyer is the price that the investment banks are prepared to offer and not the possible conclusions you might come to as to the bank's price, the possible conclusion that the bank's price should have been higher? I think from talking to counsel, I understand that Natixis were not very familiar with vol target products. I think they commercially, as I say here, I think they commercially underpriced the product. Efter att ha diskuterat detta med ombuden så har jag fått uppfattningen att Natixis inte var särskilt bekanta med produkter med volatilitetsmål så att de kom att underprissätta produkten. Vilket ombud har sagt det till dig? Who is the counsel who has said that to you? GDA. GDA? Okay. Då ställer jag frågan, hur kommer det sig att två andra banker är beredda att emittera för en marginal om i snitt 0,33%? Men du anger i nästa punkt 631 här att du skulle kräva en marginal om minst 2% för att, om jag förstår det rätt, du hade inte behov av att gå längre ner. So can I ask, why is it that two other banks were prepared to issue at a margin of, on average, 0.33%, whereas you say in paragraph 631 that you would have asked for at least a 2% margin because it was not necessary to drop any lower than that? As I say, I think the two banks that were involved in this were probably both unfamiliar with the market for these products and for volatility targets. And I think they simply didn't know where to price it. So they went on, presumably they had equity derivatives experience and used that to give them the wrong guidance. Our pricing 80 bips annualized bank margin would be very good for RBS, would be very good for the client for RBS to sell this product. RBS was a quality provider of these products. Merrill Lynch and Natixis, you know, if they're putting tiny little P&Ls like that into the deals, they are a bit of a bucket shop. Ja, som jag sa så tänker jag som så att de här två bankerna som var inblandade här förmodligen båda var ganska obekanta med marknaden för dessa produkter och med produkter med volatilitetsmål. Och det är därför de inte visste hur de skulle prissätta dem korrekt. Förmodligen är det så att de hade erfarenhet inom aktiederivat och de förlitade sig på den här
erfarenheten för att ge vägledning kring prissättning här som då blev felaktig. Och när det gäller vårt pris, 80 räntepunkter per år i marginal, det här är ju ett pris som är mycket bra för kunden, för RBS att sälja produkten till. Så att nej. Så, som gör att det här är ett... Ja, och det betyder då att RBS är en kvalitetsleverantör av dessa produkter. Och min åsikt är den att om Merrill Lynch och Natixis är beredda att ha ett sånt här lågt resultat från någonting, så är de lite av en bucket shop, så att säga. I would add that RBS, we had lots of clients. We were producing these products and distributing them at a high rate. We were filling our limits up, which was why I had to execute hedge transactions, which cost 1%. You know, we would not want to go out and do any business below 1% per annum, because we needed 1% per annum just to break even on our hedges, to free capacity with our limits. Och jag kan också nämna det att RBS vid den här tiden hade många kunder och vi producerade och distribuerade produkter i väldigt hög utsträckning och vi hade därför inga problem med att nå upp till vår limit, till våra gränser. Och det var därför som jag var tvungen att utföra de här hedging-transaktionerna till en kostnad på 1%. Så att det var ingen alternativ för oss att ta emot några affärer som låg under 1% per år. För det här var vad vi behövde ta ut för att kunna hamna plus minus noll på säkringen och för att vi ska kunna uppnå rätt kapacitet när det gäller våra limiter. Är det inte det faktum att vi här har två investmentbanker som lämnar klart lägre priser än det du har räknat fram precis anledningen till varför konkurrensutsättning sker? But isn't this the case, the situation where two investment banks offer a price which is much lower than the price which primecrime.se you were prepared to offer? Isn't that the reason why you open these trades for competition? I think it was the arranger who found these cheap banks. I don't know whether, if the client had gone to them direct, I rather dispute I doubt they would have got the same product, as I've said elsewhere in my report. Jag anser att det är arrangeraren som har hittat de här billiga banker och jag tror inte att kunden har gått till dem direkt och jag tvivlar på att de hade fått samma produkt som jag beskriver på andra ställen i utlåtandet. Du verkar beskriva en verklighetsbild där kunderna får slåss närmast för att få handla mer då ni hade begränsad kapacitet. Vad stoppar dig från att ta ytterligare betalt? So it seems like you're describing a situation where the customers more or less had to fight to get trades with you because your capacity was limited. What did stop you from charging more? We would try and this wasn't a very competitive business. Clients come along and want products
We would try and charge a fair, reasonable price, neither too high nor too low. It wasn't that clients, well, we probably were in the position where we were able to turn clients away. That's probably true. Ja, det var inte en särskild konkurrensutsatt verksamhet. Kunderna ville ha produkter och vi tog ut ett rättvist, ett skäligt pris, varken för lågt eller för högt. Men du har rätt, det var väl nog så att vi kunde säga tacka nej till kunder. Var alla investmentbanker i den positionen som du nu beskriver? Were all the investment banks in the position which you just described? I would not have thought so. I think taking, say, Merrill Lynch as a relevant example, I think they had collapsed in 2008. They had been rescued by Bank of America. Probably all their senior and experienced people had left. I doubt whether they were functioning very well. Nej, jag tror inte det. Om vi tar Merrill Lynch som relevant exempel, så de kollapsade under 2008, blev räddade av Bank of America. Jag tror att de flesta av deras seniora och erfarna medarbetare hade lämnat dem, så jag tror inte riktigt att de var särskilt välfungerande. Du uppgav att det inte sker samma konkurrensutsättning inom strukturerade produkter som är fondlänkade. Menar du att det finns konkurrensutsättning i affärer med strukturerade produkter som har andra underliggande tillgångar? You said that it wasn't the same. You stated that it was not the same composition in structured products as in fund-linked products. Do you mean that there are other structured products with other underlying assets than the fund-linked ones? Nej. Du säger att det inte fanns samma konkurrensutsättning i strukturerade produkter som det gjorde i fondlänkade produkter jämfört med affärer med strukturerade produkter. Förlåt, kan du upprepa frågan? Jag måste ha missat något. Okay. Du uppgav att det inte var samma konkurrensutsättning när det kom till strukturerade produkter som var fondlänkade. Var det konkurrensutsättning i affärerna med strukturerade produkter som hade andra underliggande tillgångar? So you said that there was not a lot of competition in fund-linked structured products, but was there a competition in structured products with other underlying? I'm not sure quite of the meaning of the question, but say equity derivatives was highly competitive. Equity derivatives trades, many banks would be competing for the same product, and they drove the fees down very much. Within fund-linked space, there were only a limited number of banks doing these products, and each of them only had a limited amount of capacity. So there wasn't the same pressure to drive fees down. Jag är inte helt säker på att jag uppfattar frågan, men konkurrensen inom aktiederivat var gigantisk. Det var många olika banker som erbjöd aktiederivat transaktioner och erbjöd liknande produkter, och detta ledde till att avgifterna minskade markant. Det var många färre banker som erbjöd sina produkter inom den fondlänkade sektorn, och alla hade en kapacitetsbegränsning och därför hade det inte samma påverkan på avgifter. Okej. Varför skulle fondförvaltare ändra upphandlingsmetod
bara för att den underliggande tillgången var en annan, söker inte fondförvaltaren ändå bästa pris. But why would a fund manager change their way of procuring services just based on a different underlying asset? Isn't it the case that a fund manager is always looking for the best price? If the fund manager is looking for exposure to emerging market bonds and high yield bonds, then fund derivatives products are probably the most efficient way to take that exposure. Om en fondförvaltare söker exponering mot obligationer från tillväxtmarknaden eller mot högavkastningsobligationer, så är troligtvis fondderivatprodukter den mest effektiva sättet att få en exponering mot den typen av marknader. Jag förstår. Men varför skulle en fondförvaltare använda en annan inköpsmetod bara för att det rör sig om en annan underliggande tillgång? Yeah, I understand that, but why would a fund manager use a different purchase or different procurement method just because we're dealing with a different kind of an underlying asset? Well, for example, within the equity derivatives world, trades can be put together, priced, and traded quite quickly. Equity derivatives desks have a trading mandate, and so long as the product is reasonably standardized and fits within that trading mandate, they wouldn't need any bank approval or any external approvals. On the other hand, a fund derivatives trade would require funds to be selected, credit to review the funds. The fund managers would have to give permission for their fund to be used in the product. You might have to open a fund manager account. Legal would want to review all the documents for trading that. You know, it's a much more complicated process. It's not like equity derivatives where you can hold an auction and trade quickly. Ja, jag kan ta ett exempel från världen av aktiederivat där transaktionerna kan sättas upp och prissättas och handlas väldigt snabbt. Crime.se Avdelningen, i och med att de har ett visst tradingmandat, och så länge som produkten är någorlunda standardiserad, så länge produkten är inom det här mandatet, så behöver de inte ha några externa godkännanden eller godkännanden från banken. Om man tittar på handeln med fondderivat så måste man välja fonden. Man måste kanske få fondförvaltarens tillstånd att använda en viss fond i produkten. Kreditavdelningen måste granska fonden. Fondförvaltaren måste acceptera, man måste öppna ett konto. Juridiska avdelningen måste granska alla dokument som har att göra med fonden. Så det är en mycket, mycket mer komplicerad process till skillnad från aktiederivat, där om man innehar en option så kan man handla den väldigt snabbt. Okej. Jag undrar om ni pratar förbi varandra. Nej, jag tror bara han inte... Jag vet inte om det är den här upphandlingsmetoden. Är det konkurrensutsättningen du menar? Ja, metoden som fondförvaltaren använder när man köper in. Men det är uppenbart att ni talar förbi varandra. Så om du vill ha ett svar på den frågan får du nog ställa om den. Och jag undrar om det inte är ordet upphandlingsmetod som har blivit konstigt. Om det är konkurrensutsättning. Okay. Exakt. Ska
Ska jag ställa om det? Ja, om du vill det. Ja, min fråga var helt enkelt, varför skulle investeraren byta metod om det rörde specifikt fonder som underliggande och inte konkurrensutsätta vid inköpet? So my question is, why would an investor change its method if the underlying were funds and not open this purchase to competition? Could you repeat that? Sorry. So why would an investor change its method of purchasing when you have funds as underlying, and why would investor not open this purchase for competition? When you say competition, my understanding is that you mean something like an auction. När du säger konkurrens, menar du något i stil med en auktion? I have explained why auctions don't work. Auctions work for equity-linked derivatives, but not for fund-linked derivatives. Men jag har förklarat varför auktioner inte funkar, eller de funkar för aktielänkade derivat men inte för fondlänkade derivat. Du angav att det krävdes mer tid. Men varför kan inte en fondförvaltare helt enkelt upphandla konkurrensutsatt under en längre tid? Se till att alla investmentbanker är beredda, har gjort sitt förarbete och kan lämna ett pris vid en viss tidpunkt. Well, you've stated that this is a process which requires more time. But why would not a fund manager prepare this purchase, making it open to the competition, so making sure that all the investment banks are prepared, that they have done whatever they've had to do, and that they can submit their bids at a certain point in time? I guess in theory they could. I described the Spanish bank auction I saw for the 2003 whale trade. But that wasn't the normal practice within fund derivatives. Ja, i teorin så kunde de göra så, ja. Och jag har beskrivit den här auktionen med en spansk bank för den här whale-transaktionen 2003. Men det var inte det som var standard vid den tiden. Ja. Är det inte precis så den nu aktuella affären genomfördes av Oak? Man bestämde en tidpunkt efter förberedelserna och sen så fick man bud och så handlar man. But isn't this how Oak conducted the subject transactions? That is they made their preparation, they set a time, and then the bids were lodged. I'm not sure how Oak have contacted these banks. I don't know that. I haven't seen emails or anything about it. Jag är inte helt säker på hur de här bankerna kontaktades av Oak. Jag har inte sett mail eller någonting. Så jag är inte helt säker. Du sa tidigare att du inte hade velat sänka ditt pris på grund av, och jag uppfattade det som att du sa, för att skada marknaden. Damaging market, sa du. Vad betyder det? You mentioned earlier that you wouldn't have wanted to decrease your price out of fear of damaging the market. What do you mean by that? If you were to decrease your price as a result of a request from sales, and then perhaps other clients found out that you had taken a particularly low margin on the trade, then they all might want to argue for low margins on trades, and that would damage our margin. So we had plenty of client deal flow,
So we would just stick to the middle reasonable range. We weren't particularly expensive. We weren't particularly cheap. RBS was a big name, and you know, clients were happy to trade with us. Ja, om man får en förfrågan från säljavdelningen och sänker priset för en viss transaktion för en viss kund, så finns det och tar du en lägre marginal, så finns det en möjlighet att andra kunder kommer få reda på det och de vill också ha lägre marginal på sina transaktioner, och det här kan skada marginalen. Men som sagt, vi hade många kundaffärer, vi kunde hålla en rimlig prisnivå i mellanskiktet, inte för högt, inte för lågt, och RBS var ett välkänt namn och kunderna var nöjda med att göra affärer med oss. Okay. Du hade skrivit i din presentation att du från tid till tid mötte klienter. Kan du ange hur många gånger du har haft klientkontakt och när det har varit, vilken investmentbank gärna? In your presentation, you mentioned that you would meet with clients from time to time. So could you please tell me how many times you've met with clients, the name of the investment bank, if possible, and also where? When? In 2005, I travelled to Singapore to meet potential distributors of our products. In 2006, I'd joined RBS and I travelled to Hong Kong to meet potential distributors and family offices to, you know, it was a bit of a meet and greet, to say hello and find out what their problems were. One of the issues they brought up frequently was many people in Hong Kong, these firms didn't have Bloomberg, so they wanted some support for price information. I managed to go back to London, and we found that there was an RBS website where we could post prices, and so we set up our prices to feed through to the systems there. Primecrime.se. In 2007, I was at RBS in the institutional fund-linked team, and we had trades from Porsche, Postbank, I think Deutsche Post, Commerzbank. We did these trades, and we often went to Germany to meet the clients for a celebration dinner. We made it our thing that we would hire a small castle in Germany. Many of the German castles have been converted into small hotels and restaurants, and we went there and, you know, enjoyed ourselves with them. I have here some. Sorry, I have here a few tombstones, we called these. We would put these, once we'd concluded a trade, we would put these, we would create tombstones. We would create tombstone products. This was for Shin Kong Life.
to celebrate the creation of the Conquesta II subtrust fund, which was the underlying for the trade. This was from Deutsche Postbank for our Schuldschein. This was from Commerce Leasing, which is a part of Commerzbank. And I had a metal model Porsche that I was given. It's very grand, but I haven't been able to find it, I'm afraid. Ja, 2005 så reste jag till Singapore för att ha samtal med potentiella distributörer av våra produkter. 2006, efter att jag började jobba för RBS, så var jag i Hongkong för att också prata med potentiella distributörer och träffade företrädare för olika familjekontor och liknande. Det var mest det här med att lära känna sin kund, hälsa på folk, lära känna dem och få reda på vad det var för problem de hade. Och jag kommer ihåg att en fråga som togs upp av många i Hongkong var att de inte hade tillgång till Bloomberg och därför så behövde de stöd med prissättningsinformationen. Jag kommer ihåg att efter att jag återvände till London så lyckades RBS genom en webbsida sätta upp ett prisinformationssystem till stöd för våra kunder. 2007 så var jag på RBS och med i gruppen för institutionella fondlänkade produkter och då hade vi handel med Commerzbank, Deutsche Post, Bank Georgia Porsche och Porsche just det, och då brukade jag efter framgångsrika affärer så brukade jag åka till Tyskland och träffa kunder och fira med en middag och liknande på små slott, eftersom många av små tyska slott har blivit konverterade till hotell och restauranger, så där brukar jag träffa kunder och ha så att säga, fira de här framgångsrika affärer. Och det jag har här är någonting som kallas för gravstenar och det är någonting som används för att symbolisera ett framgångsrikt avslutad affär. Så här har jag några stycken från Shin Hon Life med de här subtrustfonder som var underliggande för Deutsche Postbank, för de här instrumenten som heter Schuldschein, för Commerz Leasing som var en avdelning av en Commerzbank, och jag hade också en ganska stor och väldigt fin metall, alltså Porsche modell, men den kan jag tyvärr inte hitta. I'm sorry, I got a bit carried away. When I was in Hong Kong in 2006, I met up with the fund managers of Infinity, and they became a distributor for our structured product. When the fund was created, following the Shin Kong Life trade, we put in the restriction that only ABN was allowed to invest into the fund. And so they went out and find other clients who were interested in that fund, and they came to us for our structured products linked to that fund. In 2009, I had a visit from a hedge fund. It was a hedge fund with a religious theme. They excluded equities that they thought were sinful, such as alcohol, weapons, and pollution companies that created pollution. We tried to put products together, but nothing ever come of it, I'm afraid. In 2010, I flew to New York to meet up with Kenmar, who were a fund of fund manager. They had a commodities fund, and I also went to Charlottesville, somewhere in the southern part of America,
to meet up with the fund's quantitative investment management. And we were hoping to recruit them as a potential distributor of our products. In 2011, I mentioned my restructuring trade. I had to go to visit Alfred Berg's offices there and try and take charge of the voting collection process. Som sagt så det här var lite av ett sidospår, men när jag var i Hongkong 2006 så träffade jag fondförvaltare som hette Infinity som skulle bli distributörer för våra strukturerade produkter. Det här var efter Shin Kong Life transaktionen där man skapade en fond och begränsningen var att bara APPEN fick investera i den här fonden. Men distributörerna hittade andra klienter som också var intresserade av att investera i strukturerade produkter som var länkade till den här fonden. 2009 hade jag besök av en hedgefond som hade något religiöst tema på sina investeringar, så de investerade inte i saker som de tyckte var syndiga som alkohol, vapen och saker som orsakade föroreningar. Så vi försökte sätta ihop en produkt för dem, men det var ingenting som hände. 2010 var jag i New York och träffade Ken som var en fond av fonder, alltså fondförvaltare, det var en råvarufond. Och så var jag också i Charlottesville, någonstans i sydstaterna, där vi pratade med Qualitative Investment Management som vi hoppades att rekrytera som våra distributörer. Och 2011, som jag nämnde tidigare, det här omstruktureringsaffären, så jag var på Alfred Bergs kontor för att hjälpa med den här röstsamlingsprocessen. Okej. Hade Svensk fondservicefonderna kunnat investera i high yield-fonder direkt? Would it have been possible for the Svensk Fond Service funds to invest in high yield funds directly? They could have invested directly into the funds, but that would have given them a much different risk profile. If they had invested $60 million into the funds, then they would just have exposure to that $60 million of funds. Whereas by investing the issue price of $60 million into the warrant, they had exposure to $750 million of funds and limited downside. Det skulle de kunna ha gjort. De skulle kunna investera direkt i fonden, men det skulle ju ha resulterat i en annorlunda riskprofil. Och om de hade investerat $60 miljoner i fonden, då skulle de ju haft en exponering mot de här $60 miljoner av fonden. Men genom att investera emissionspriset i en warrant, då uppnådde de ju en exponering på $750 miljoner plus en begränsad nedsida. Varför behandlar du i ditt utlåtande svårigheterna att investera i enskilda high yield obligationer, men inte behandlar, som du nu har sagt, anledningar till varför man inte skulle investera i high yield fonder? Why in your report do you deal with the differences with investing in single high yield bonds, but you do not address, as you have now done, the reason why you would not invest in high yield funds?
mean, I think I addressed why it would not make sense for the pension funds to invest in the high yield bonds directly. I think it was a point initially brought up by Mr. Schau in his report. It neither investing into the bonds directly nor investing into the funds directly makes sense to me. Jag tror att jag har tagit upp varför det inte skulle vara logiskt för pensionsfonden att investera direkt i obligationer med hög avkastning. Och jag tror att det här är en poäng som från början togs upp av Kjell i hans utlåtande. Och jag anser inte att det skulle vara rimligt att investera vare sig direkt i fonden eller direkt i obligationen. Kanske en uppenbar fråga, men är det möjligt att veta hur värdet på en underliggande tillgång till en option kommer att utvecklas? Eller får man istället göra antaganden? Perhaps this is an obvious question, but is it possible to know how the value of an underlying asset in an option will perform, or is it necessary to make certain assumptions? Could you, I didn't quite hear the translation then, could you? Sorry. This might be an obvious question, but is it possible to know how the value of an underlying asset in an option will perform, or is it necessary to make certain assumptions? There are different approaches that different types of investor take. Mathematically, when you model an option, the mathematical models assume a random walk process with a certain kind of volatility which the trader has to input into the model. A fund manager might do analysis of the market and take a view as to, he might come to his own decision that a certain asset is going to rise in price or fall in price. Ja, det finns olika tillvägagångssätt när det gäller detta och olika investerare gör på olika sätt. Men det är en matematisk beräkning när man har en modell för en option, så använder man sig av en matematisk modell och där får man göra vissa slumpmässiga antaganden i den här processen när det gäller en viss volatilitet och därför så behöver traden då mata in dessa antaganden i modellen och det kan också vara så att fondförvaltaren utför vissa analyser över marknaden för att kunna komma fram till ett beslut som fondförvaltaren fattar när det gäller den här tillgången om kursen kommer stiga eller sjunka. Jag behöver skärmen igen, tror jag. I will need the screen to bring some documents up on the screen. I texten här så behandlar du det fair value som Fibes Theologitis har räknat och du anger då ditt teoretiska värde. Är det teoretiska värdet och fair value, är vi överens om att det är samma sak? So in this text, you mention the fair value calculated by Phoebus Theologitis, and then you go on to say your fair value. Can we agree that theoretical value and fair value would be the same thing? You calculated your theoretical value and
the question is, would the theoretical value and the fair value be the same thing? Well, not necessarily. The Black-Scholes pricing model gives a theoretical value, but you might want to adjust that to consider things such as gap risk. You might want to consider transaction costs. I'm not sure quite what fair value is defined as. Inte nödvändigtvis, men i Black-Scholes prissättningsmodell så kan man räkna ut ett teoretiskt värde. Men det är möjligt att man skulle kunna vilja justera det här för att också ta i beaktande gap risk eller transaktionskostnader. Så jag vet inte helt säker på hur man definierar verkligt värde. Om man använder Black-Scholes-modellen och ser det rent teoretiskt, är det korrekt då att en options teoretiska värde motsvarar dess förväntade avkastning? So if you use the Black-Scholes model and you look at the theoretical value, would it then be correct to say that the theoretical value of an option would correspond to the expected yield? To the expected yield? No. The payoff. The expected payoff. Well, as I say, I'm not sure what fair value means, really. The teoretiska. Som jag sa så är jag inte riktigt säker på vad verkligt värde betyder. The theoretical value. The theoretical value of the option, I think, yeah, you could use Black-Scholes pricing and maybe adjust it slightly to get a better kind of definition of value. But if you're implying that the fair value and the issue price should be the same, then I wouldn't agree with that. Ja, det teoretiska värdet på en option, där skulle man ju kunna använda sig av Black-Scholes-modellen för prissättning och sen kanske justera det lite grann för att få ett bättre definierat värde. Men om du antyder att verkligt värde är detsamma som emissionspris, då är det någonting som jag inte håller med om. Jag tror vi kanske missförstår varandra här tyvärr. Min fråga är, och jag tar upp den här lite som hjälpmedel här. Här har vi, jag har förstått att det är väl Black-Scholes, men det är den här punkten, om du kan markera den andra. The no arbitrage price of an option as the risk neutral expected payoff. And there... I will ask the question again, and I brought this up on the screen now to act as something that will assist us in this. And here we can see, I think this is Black-Scholes model, but I want to look at the second check mark, what it says there, the no arbitrage price of an option as the risk neutral expected payoff. Yes, that's fair enough to calculate the value of an option. Ja, det här är ett rimligt sätt att räkna fram värdet på en option. Okay. Är vi då överens om att för det fall en köpare betalar ett pris överstigande den förväntade avkastningen, så är sannolikheten rent matematiskt för förlust större än sannolikheten för vinst? Den matematiska sannolikheten är större för förlusten för vinst. Can we then agree that in
case a buyer pays more in expected payoff, then the mathematical probability is greater for a loss than it is for a profit to occur. I think you're kind of comparing apples and oranges. When Mr. Theologites used car analogies, so perhaps I could use a car analogy. If you were to look at the theoretical price of a Porsche car, you might look at the cost of the steel, the fabric, the material, the rubber, the tires to produce that, but the shop price of the Porsche would be different. It would be higher because there's a cost to producing and distributing the Porsche in the car showroom. Jag tror kanske att man gör en jämförelse här mellan äpplen och päron, men när Phoebus Theologites använder sig av en biljämförelse, så kanske jag får göra en liknande jämförelse med att använda en bil som exempel. Så om man till exempel då skulle titta på det teoretiska priset av en Porsche, då måste man ju ta med i beräkningen kostnaden för stål, för tyg, för gummi, för däck och så vidare. Men själva prislappen för bilen i butik skulle ju vara ett annat pris. Det skulle vara ett högre pris eftersom man även måste ta med i beräkningen kostnader för produktion och distribution för att Porschen ska finnas hos bilhandlaren. Så om man betalar ett pris om 8% istället för 4,85 och vi kan använda de nu aktuella warranterna som exempel, är då inte sannolikheten för förlust klart större för köparen än om man hade betalt 4,85? So if you pay a price of 8% instead of the price of 4.85%, as is the case in the transactions at hand, isn't the probability greater for the buyer to incur a loss than it would have been if the buyer would have paid 4.85%? I think yes, I would agree with that. Yes. Jag tror att ja, det skulle jag hålla med om. Mm. Och vi var också överens om att den matematiska förväntade avkastningen som du har räknat ut och övriga sakkunniga ligger runt 4,3 till 4,5, 4,6 procent. Mellan 4,3 och 4,6? Ja, jag bara säger. Ja. And can we also agree that the expected mathematical payoff, which has been calculated by you and other experts, is somewhere in the range between 4.3 and 4.6%? That seems reasonable, yes. Ja, det verkar rimligt. Ja. Så om då den förväntade avkastningen ligger på 4,3 till 4,6%. Hur mycket måste överavkastningen så att säga vara i förhållande till det matematiska för att man inte ska gå i förlust? För att man inte ska göra en förlust. So if the expected payoff is in the range of 4.3 to 4.6, so how much more does the excess payoff has to be compared to the mathematical payoff in order not to incur a loss?
The underlying of the option would have to grow by an extra roughly 1.5% per annum in order to avoid an expected loss. But I would highlight that this comes back to what I explained about the difference in perspectives. A fund manager's job is to look at the market and see what he thinks will go up and what he thinks will go down in price. You know, if the fund manager thinks the current price of the high yield bonds is too cheap, then he expects that price will go up over time. That's his job as a fund manager, to look at how prices will move and to purchase exposure to prices that will go up. If he was to go out and buy the bonds and then the bonds went up 1.5%, he would only get a tiny improvement in his investment. If he was by purchasing the option and then the underlying goes up 1.5% per annum or more as it did, then he gets exposure to that gain on the full $750 million notional of the trade. Ja, den underliggande produktionen skulle behöva gå upp extra med cirka 1,5% per år för att undvika en förväntad förlust. Men det här är ju återigen kopplat till det som vi pratade tidigare om olika perspektiv, och en fondförvaltare tittar på olika instrument eller olika tillgångar som han tror kommer att gå upp eller gå ner, och en fondförvaltare tror att det nuvarande priset för en high yield obligation kommer att gå ner. Så förväntar sig. Så måste han förvänta sig att det kan gå upp över tid. Ja, just det. Hans jobb att bevaka. Så han kan förvänta sig att det är kanske något som kan gå upp senare över tid. Så hans jobb är att bevaka marknaden över tid och köpa där man förväntar sig att priset går upp. Så hade han gått ut och köpt obligationen som hade gått upp med 1,5%, så hade han fått en liten förtjänst på sin investering. Men genom att köpa en option till ett underliggande som hade gått upp med 1,5 eller mer än 1,5% per år, eller faktiskt mer där det verkligen hände, så får man exponering mot med hela nominella transaktionen på $750 miljoner. När det är lämpligt i frågan så behöver vi paus. Är det dags? Alltså, ja, jag kör gärna nu, men frågan är när ni vill ta paus. Alltså snart. Du vet mer om dina frågor, men det kan inte dröja så himla långt. Okej, ja. Ja, okej. Som jag förstår ditt svar så menar du att ur köparens perspektiv måste man förvänta sig en högre avkastning för att det ska vara motiverat att köpa till en prisbild av 8 i förhållande till den förväntade avkastningen som banken har räknat fram. Stämmer det? So the way I understand your answer is that a buyer must expect a higher payoff than the payoff expected by the bank to motivate the buyer to buy at 8%. Well, it's not a higher payoff than expected by the bank, but the Black-Scholes modeling assumes market efficiency. There's this theoretical concept called market efficiency, which means all prices are correct, and that underlies
Black Scholes theory, whereas a pension fund, a fund manager, assumes that prices in the market are incorrect. Some things will rise, some things will fall. And otherwise you wouldn't use a fund manager, you would simply go out and buy assets. Det är inte mer än den förväntade avkastningen för banken, utan Black Scholes-modellen antar, alltså själva teorin som modellen bygger på, antar att marknaden är effektiv och att alla priser är korrekta. Men det är inte riktigt det som en fondförvaltare gör, utan han antar att prisen är fel och någonting kommer att gå upp och någonting att gå ner. För annars så skulle man inte ens behöva använda sig av fondförvaltare, utan annars så skulle man bara gå ut och köpa tillgångar. I punkten 585 som du ser framför dig så anger du att det är fel att jämföra den potentiella förlusten med den faktiska uppsidan. Du anger att den istället måste jämföras med den potentiella uppsidan. Sen anger du att den potentiella uppsidan var obegränsad. Vad menar du med att den potentiella uppsidan var obegränsad? So in paraphrase 5, which you're seeing on the screen in front of you, you're saying that it's incorrect to compare the potential loss with the actual upside, but that the potential loss should be compared to the potential upside, which was unlimited. What do you mean by the potential upside being unlimited? The value of the underlyings could have increased greatly over the life of the trade. There was potential for them to go up more than 1%. Att värdet på underliggande kunde ha ökat stort under transaktionens livslängd. Att det fanns en potential för den att växa och öka mer än med 1%. I punkterna 717 och 720 anger du att värdeutvecklingen på optionerna hade varit mer än 104% om det hade hållits löptiden ut, vilket motsvarar $62 miljoner ungefär. Är det typ denna potentiella uppsida du hänvisar till istället för den faktiska uppsidan? In paras 717 and 720, you say that the option could have conformed to more than 104% if it would have been held to maturity, would have resulted in $62 million. Is that the potential upside which you were referring to previously? Yes, I think that's a reasonable example, yes. I mean, that shows kind of what I was meaning by the fund manager takes a view that the kind of 1.5% per annum, if you might call it a transaction cost of purchasing the option, but so long as the funds rise by more than enough to cover that, then the potential upside is very good for the investor. Ja, det vore ett rimligt exempel, och det är det jag menar när jag hänvisade till fondförvaltaren som skulle kunna betrakta den här kostnaden av 1,5% per år som en transaktionskostnad för köpet av aktioner. Och så länge fonden utvecklas mer än vad den här siffran är, så finns det en stor potentiell uppsida. Jag vet vad det är för larm. Det är därför jag vill sitta lugnt. Vi har själva utlöst det larmet många gånger. Det är väldigt Är det enligt din uppfattning då den här uppsidan som skulle kunna motivera att en kund betalar 8% istället för 4,85% som är investmentbankens pris och som inkluderar allt med slippage och teoretiska värdet? So you mean that this is the upside which could motivate a customer to pay 8% rather than
4.85%, which is the bank's price, which includes the slippage, the theoretical value, and all of that. Är det lagom med en paus? Eller? Nej, vi har inte fått svaret. Please go ahead. I don't think the price of 4.85% would have been available to the pension funds, as I have written in my report. I think that in order to get the transaction, they hired Oak, and Oak did a good job squeezing the bank's prices down. They designed the product, and they found banks who would execute it exceptionally cheaply, probably by commercially mispricing it. Jag tror inte att priset av 4,85% skulle vara tillgänglig för en pensionsfond, och det är precis det som jag skriver i mitt utlåtande. Och för att få den här transaktionen så anlitade de Oak, som gjorde ganska bra jobb och pressade bankerna på priser, och de lyckades hitta banker som kunde ge ett sådant pris genom troligtvis felprissätta sina produkter från en kommersiell synpunkt, och därför så blev det väldigt billigt. Nu är det paus. Ja. Spelningen, varsågoda. Okay. Så vitt jag kan förstå så gäller banksekretess i Storbritannien liksom här i Sverige. Hur kommer det sig att du kan redogöra för vissa affärer, exempelvis Getting Noble? As far as I've understood, when it comes to the rules for the confidentiality and secrecy of banks in the UK, as well as those rules that apply here in Sweden, how is it that you can speak of certain transactions, like, for example, Getting Noble? I'm unaware of which bank secrecy rules you're referring to. Jag är inte medveten om vilka banksekretessregler som du hänvisar till. Står det dig fritt att prata om bankens olika kunder och deras engagemang? Are you free to speak about different clients that the bank has had and what the involvement with them has been? I think at the time I would have viewed it as confidential information, but after so many years it hardly seems relevant. Jag tror att vid tidpunkten så skulle jag ansett att det här var konfidentiell information, men efter så många år har gått så anser jag inte att det föreligger. Okay. Utifrån din beskrivning av Getting Noble-affären så har jag förstått att den var distribuerad i Polen. Alltså förefaller det vara en publik affär. Stämmer det? Based on how you've described the Getting Noble transaction, as I've understood it, it was distributed in Poland. So it seems to be a public transaction. Is that correct? Getting Noble used the option that we sold them. They owned a life insurance company called TU Life, and TU Life issued its own notes wrapping our warrants. They issued notes wrapped in our options. They included their own zero coupon bond in that. So the end retail investor had to invest 100%, and Getting Noble used the funding from the zero coupon bond for their general banking purposes, say for mortgages.
Getty Noble använde sig av en option som vi hade sålt till dem. Getty Noble hade, det var livförsäkringsbolag som hette TU Life och de hade emitterat papper som vi hade använt som omslag för att paketera vår option. Och i detta så hade de inkluderat sin egen nollkupongsobligation som sedan då såldes till slutinvesterare som var icke-professionella investerare och de var tvungna att investera 100% för att kunna använda sig av det här. Och sen var det även så att Getty Noble använde sig av den här nollkupongsobligationen för sina egna syften inom sin bankverksamhet, inom bolåneverksamheten. Det har åberopats väldigt många term sheets i det här målet av motparterna, Allra pension. Varför har du inte, eller varför vet du varför inte de här term sheetsen för de här affärerna inte har getts in i målet? So a lot of term sheets have been submitted in this case by the Allra company. Do you know why these term sheets for these trades have not been submitted? For my trades, I don't have term sheets for them. I used to occasionally send myself a interesting term sheet to my Hotmail account. But in 2011, somebody hacked into my account. And so I stopped using my Hotmail account. När det gäller mina affärer så har inte jag några term sheets för dem. Det brukade ibland hända att jag skickade vissa term sheets som var av intresse till mig själv till min egen Hotmail-adress. Men denna hackades 2011 och då slutade jag med att använda mig av den. Vad var det för fonder som var underliggande till optionen? Which funds were the underlying to the option? I don't remember. I know I did find them. I did find the funds names on the internet just a couple of days ago. The underlying for the Getty Noble trade was called the RBS Emerging Opportunities Index. I did see that one of the funds was changed sometime subsequent to the product issue. If you search online, you might be able to find the details. Jag minns inte. Jag vet att jag hittade en del av de här fondnamnen på nätet när jag gjorde en sökning för ett par dagar sedan. Det underliggande till Getty Noble hette RBS Emerging Opportunities Index och jag såg faktiskt att en fond hade ändrats efter det att produkten hade emitterats. Men jag tror att man kan hitta fler detaljer kring detta om man gör en internetsökning. Ska vi då? Jag får skärmen igen. So we need to use the screen again. Den här RBS-fonden, hur mycket tog den i avgift? This RBS fund, how much did it charge as a fee? The RBS Commodities Fund, I think it had a reasonably low fee. I don't remember how much. När det gäller RBS råvarufond så tror jag att den hade en hyfsat låg avgift, men jag minns inte vad den låg på.
tänkte jag gå vidare till punkten 832 i ditt utlåtande. Och vi ska försöka ta fram den här. So I would like to proceed to look at paragraph 8.3.2 in your report, and we want to bring it up on the screen. I punkten 637 in paragraph 637 så anger du att det faktum att det riktats ett åtal och skadeståndskrav mot Olle Markusson i denna process är ett exempel på att Oak tog en risk och att det därför finns skäl för en emittent att använda ett mellanled. Den risken du anger här, har det relevans för frågan om kunden har skäl för att vända sig till en arrangör istället för en investmentbank? So here in this paragraph, you say that the fact that Olle Markusson has been indicted in these proceedings and has received a claim for damages is an example of how Oak assumed a risk here, and that was the reason for the issuer to use an intermediary. Would you say that this risk would be a reason for the customer to use an arranger instead of an investment bank? I can't see that the customer would have any particular interest. I mean, by using an intermediary, the investment bank is kind of protected. Jag kan inte se att kunden skulle ha något särskilt intresse av det, men genom användandet av en mellanhand så är ju banken på sätt och vis skyddad. Och här, punkten 634, är det också risker som en investmentbank normalt hade burit om den hade handlat direkt med en UCITS-fond? And here in paragraph 634, are these also risks that would normally be borne by an investment bank if it had traded directly with the UCITS fund? Some of these would have been borne by the investment bank, but some of them would not have been. For example, investment banks on their term sheets always say they are not giving the client advice. They are not doing this, that. That the investment bank would not be able to do any independent trade monitoring. Vissa av de här riskerna skulle ha burits av investmentbanken medan andra inte skulle ha varit det. Till exempel så säger alltid investmentbanker på sina term sheets att de inte ger någon rådgivning till kunden. Och investmentbanker skulle inte kunna ha bevakat handel på egen hand. Alltså bedrivit någon självständig bevakning av handel. Så vitt jag har förstått på de svar du har lämnat så påverkar en strukturerad produkt eller en strukturerad produkts teori. Jag ska bara släppa in advokaten. Sorry, we just need to Var det advokat Jan, ja? Skifte. So we just have a change. Tack för idag. Tack för idag. Thank you very much for today. Varsågoda.
Så vitt jag förstått på dina svar så kan en strukturerad produkts olika egenheter och särdrag påverka det teoretiska värdet hos produkten. Stämmer det? As far as I've understood the answers that you've given, the different attributes and qualities or features of a structured product can impact the theoretical value of the product. Is that correct? Yes. Ja. Vad är det teoretiska värdet på de transaktioner som finns i Madame Bays utlåtande? What is the... Och hur mycket är det totala marginaluttaget utöver det teoretiska värdet? What is the theoretical value on the transactions in the expert opinion of Mr. Madame Bay, and what is the total margin in addition to the theoretical value? I don't. Do you mean the? I don't remember that Mr. Ibrahim Madram Bey did any valuation of the subject transactions. Jag vet inte vad du menar. Jag kan inte dra mig till minnes att Ibrahim Madram Bey gjorde någon värdering av föremålstransaktionerna. Har du fått tillräcklig information för att kunna göra den bedömningen? Have you been given sufficient information on the basis of which you can make that assessment? I've seen the initial, I believe it was his initial report and the supplemental report. Jag har sett det som jag har uppfattat var hans första utlåtande och sedan det tilläggsutlåtande som han inkom med. De utlåtanden, eller de 3 affärer som Madame Bey nämner i hans utlåtanden och som du har tagit del av. Finns det tillräcklig information i utlåtandena för att kunna göra en bedömning av det teoretiska värdet och den totala marginalen? In the 3 deals that Ibrahim Madram Bey mentions in his report and which you've read, is there sufficient informational basis therein to make an assessment of the theoretical value and the total margin? Ibrahim's report doesn't give full details of the transactions that you would need for pricing. No. So you wouldn't be able to calculate the Black-Scholes value of the product based on that. Nej, Ibrahim Madram Beys utlåtanden ger inte fullständiga detaljer kring transaktionerna på det vis som krävs för att kunna göra en prissättning av produkterna. Så att utifrån det som anges där så går det inte att beräkna Black-Scholes värdet av produkten. Där. I punkt 159 anger du de banker du hade ansett vara lämpliga motparter i en transaktion av den storlek som de aktuella warranterna. För att vara tydlig här, menar du att det är dessa investmentbanker som hade varit lämpliga med hänsyn till storleken isolerat och inte särskilt utifrån vilken den underliggande tillgången var i den aktuella optionen? In paragraph 159, you mention which banks you would find to be suitable counterparties in transactions of
the size as these warrants in question. Just a clarifying question on this. Are these the investment banks that you find suitable only on the basis of the size of the transaction and not on the basis of the underlying in the option? I think these banks would have been able to handle the size of the transaction. I did look through the term sheets a couple of days ago, and Vikram, I think, had found 6 banks that had issued the transaction similar to the subject transactions. There was Credit Agricole, RBS, Natixis, Merrill Lynch, UBS, and I think one other bank, but I can't remember which. Jag tror att de här bankerna skulle ha klarat av att hantera en transaktion i den här storleksordningen. Och jag tittade igenom term sheetsarna för ett par dagar sedan, och jag tror att det var så att Vikram kom fram till att det fanns 6 banker som emitterade transaktioner som var liknande till föremålstransaktionerna. Jag tror dessa var Credit Agricole, RBS, Natixis, Merrill Lynch, UBS, och så var det ytterligare en bank, namnet på vilken jag inte kommer ihåg. Jag pratar liksom du gör i punkten 158 där om storleken isolerat, så du kan bortse från volcap på det, utan det är storleken på en derivattransaktion av den här storleken med bortseende från underliggande tillgång och volcap och liknande. Så undrar då, finns det någon nordisk bank som hade kvalat för en transaktion av nu aktuell storlek enligt din uppfattning? I'm talking exclusively of size, as indeed you do in paragraph 158. So it is looking at the size of the deal size in isolation and disregarding vol cap, underlying, etc. Do you think, for example, that there were any Nordic banks that would have qualified to handle a transaction of this deal size? No, I don't think any Nordic banks would have been able to handle a trade of this deal size. I think in Mr. Schall's report, he suggested that if the pension funds had come to him, he would have purchased the option from an investment bank in London and just sold it on to the pension funds. Nej, jag tror inte att det finns några nordiska banker som hade klarat av att hantera en transaktion av den här affärsstorleken. Jag tror att det är i Kjells utlåtande som han föreslår att om det är så att pensionsfonden hade vänt sig till honom, så skulle han ha kunnat köpa optionen från en investmentbank i London och sedan sålt den till pensionsfonden. Och nu går punkten 364. Så. I punkten 364 anger du ett antal olika tider hänförliga till transaktionerna. Som trader, vad behöver du göra innan du kan ställa priser i affärer av nu aktuellt slag? Alltså nu aktuell storlek, ursäkta inte slag, storlek. Och då kan du för tillfället bortse från vilken typ av underliggande tillgång, volcap med mera det rör sig om. In paragraph 364, you mention a number of different times in reference to these transactions.
As a trader, what would you need to do before executing or before going through with a transaction of this size? And now we are exclusively looking at the deal size and what would be required to do in respect of that. And you can disregard everything about the nature of the deal in terms of underlying and bulk up, etc. As a trader, you would have to select suitable funds to accommodate the trade size. There are 8 funds in the subject transactions. You would have to gather the fund prospectuses, performance data, review them, put together a back test, review that, you would look at the historic volatility. You would then make a final selection on the funds. You would have to ask the credit team to review any funds that you hadn't traded on before. You would have to put together a draft term sheet of the product. You would have to apply for fund manager approvals on the funds. The fund managers would quite often come back with queries, and so you would have to explain that to them. There would be quite a lot of chasing up because fund managers, as I said, are very slow, staid, old-fashioned institutions. They don't respond quickly at all to questions. If everything worked out, then you could apply for the bank's internal approval. You would have to put together, as I said, a report. I would have put together a report, maybe 25 pages, to go through all the funds in detail, look at all the underlyings, explain what credit had found. You would have to check you are able to access ways to trade the funds. You might have to open accounts with the fund manager, or well, when we started doing fund derivatives around 2003, we used to have to open accounts manually and send faxes to trade the funds. And then a Spanish bank called All Funds created an online website where you could enter orders and buy and sell funds. You would have to check whether the funds you're chosen were available on All Funds, or did you have to go to manually open accounts with them? Som trader så är man tvungen att göra ett urval av lämpliga fonder som kan hantera en affär i den här storleksordningen. Och jag tror att det var så att det fanns 8 fonder i föremålstransaktionerna. Så det man då behöver göra är att man behöver samla in fondprospekten. Man behöver titta på kursutvecklingsdata. Och det här behöver man granska, och sen så behöver man göra utfallstester och sen granska resultatet av dem. Och sen så skulle man även behöva titta på den historiska volatiliteten, och sen så skulle man gå vidare och göra ett slutgiltigt urval av fonderna, och sedan skulle man vända sig till kreditprövningsavdelningen som då skulle granska dessa fonder. Om det är så att man inte hade bedrivit handel med dessa fonder tidigare, och sen så skulle man upprätta ett utkast till term sheet, och sen så skulle man även behöva vända sig till fondförvaltarna för att ansöka om godkännande. Och det var ofta så att fondförvaltare, de återkom och hade ytterligare frågor, och då var man tvungen att svara på dem och förklara detta kring dem. Och så det var väldigt mycket sånt här kontaktsökande arbete som man behövde göra, för som jag nämnde förut så fondförvaltare är ganska
suttna, de är långsamma, gammeldags och de svarar inte särskilt fort när man ställer frågor till dem. Och om allt det här skulle gå igenom och bli godkänt, då går man vidare till att få godkännande internt från banken. Och sen så skulle man sammanställa en rapport. Och om jag skulle skriva den här rapporten så skulle den vara på kanske 25 sidor. Och där skulle man titta på fonderna i detalj, beskriva dem, titta på det underliggande och även förklara då vad kreditvärderingsavdelningen hade kommit fram till. Och sen så skulle man även behöva kontrollera tillgång till olika sätt som fonden skulle kunna handlas, och det skulle kunna bli nödvändigt att öppna ett konto med fondförvaltaren. För att vi började göra såna här strukturer med fondderivat 2003, och då på den tiden så var det ofta nödvändigt att öppna konton manuellt, och så var man tvungen att faxa igenom godkännanden. Sen tror jag att det var en spansk bank som startade en webbsida som hette All Funds, där man kunde köpa och sälja fonder och sätta upp sån här information. Så att då måste man ju kolla då om den här valda fonden gick att finna på All Funds, eller om det skulle bli tvunget att manuellt öppna ett konto med fondförvaltaren. Då får advokat Svensson ta fram mikrofonen. Ja. Hej. Jag tänker att vi stannar i punkten 364. Här har du gjort en lista över saker som ska göras i en transaktion av nu aktuellt slag. Och som jag förstår var också det du precis gick igenom. Du har här inte gjort någon uppdelning av vad den emitterande banken måste göra och vad arrangören gör, eller hur? So if we stay on this, if we stay on this point, which is number 364, what I understand is that this is a list of the things which have to be done to go through with the subject transactions. But as far as I understand, you haven't made a distinction about which tasks in this list are performed by the bank and which tasks are performed by the arranger. Is that correct? This is a basic list. This is a list of just the basic tasks. I guess the arranger would have had to review the pension fund investment guidelines and rules before this was started. And this also leaves out some systems work. We had a risk system put in that when we were creating a new index, we had to have the risk system, have the index calculations coded into the risk system. I don't know what risk really did with this system, but that was the rules, so we had to follow it. But yes, I haven't split this into what would be done by the bank or what would be done by the arranger. It's quite possible that there would be, an amount of duplicated effort. For I guess, that each bank would want to review all the fund prospectuses and that itself. I don't list here anything from credit reviewing the fund prospectuses. I just have, the trader reviewing it. Ja, det här är ju bara en grundläggande lista med grundläggande uppdelning, och jag antar att arrangören skulle behöva granska pensionsfondens regelverk och interna regler. Och sen den här listan innehåller inte vissa saker som har att göra med att arbeta med system. Så till exempel vi hade risksystem, och varje gång vi skulle skapa en ny index så var man tvungen att koda de här beräkningarna på den här indexen i risksystemet. Jag vet inte riktigt vad riskavdelningen gjorde med de här
med de här systemen, men det här var i alla fall regler som fanns där och som man skulle förhålla sig till. Och den innehåller inte heller, den här listan innehåller inte heller några andra uppgifter, och det är möjligt, eller uppdelningen mellan banken och arrangören, så det är möjligt att det som finns i listan innehåller visst dubbelarbete, men banken som granskar processerna, det som finns med här är kreditavdelningens granskning av processer till exempel. Så det här är bara uppgifter eller av prospekten. Förlåt. Och så det här är bara uppgifter som skulle utföras av traden med avseende på att granska prospekten. Okej, så det som listas i punkten 364 och 367 och 368 är alltså sånt som investmentbanken hade gjort. So basically what's listed under 364, 367 and 368 are the steps which would have been taken by an investment bank. I think, yes, the investment bank would have done all of those steps, and quite possibly the arranger would have done some of those as well. I would certainly have expected the arranger to have some input on choosing the funds. Ja, investeringsbanken skulle ha gjort alla de här sakerna, och sen är det ganska möjligt att vissa av de här uppgifterna skulle även göras av arrangören. Till exempel jag tror att, eller misstänker att arrangören skulle ha en viss påverkan på valet av fonderna. At 368, I also mentioned that the bank's credit team would review each of the funds, and that's an extra step. I don't think you included that one. Och i 368 så pratar jag om att bankens kreditavdelning skulle behöva granska varje fond. Det är ett extra steg, och jag tror inte riktigt att du har inkluderat det. Håller du då med mig om att Natixis och Merrill Lynch måste utföra de här uppgifterna i de i målet aktuella transaktionerna? So would you agree that Natixis and Merrill Lynch must have performed this tasks with respect to the subject transactions? As I say, I don't think Natixis or Merrill Lynch were particularly. I don't think their pricing was commercially sensible. The margin they took looked much too low. I don't think they really knew what they were doing. So any bank would have its own processes and procedures. They might have followed something completely different. Obviously, they wouldn't have RBS's risk system, so you could remove that step. Alltså, jag tror inte att vare sig Natixis eller Merrill Lynch var speciellt, så deras prissättning var inte kommersiellt rimlig, och deras marginaler var för låga, så jag tror inte att de visste vad de gjorde. Men som sagt, alla banker har sina procedurer och rutiner och sina processer, och de kan skilja sig helt och hållet. Mellan bankerna till exempel så tror jag inte att de hade RBSs riskprocess, så det är ett steg som man kan ta bort. Punkt 616 så talar du om flera saker som investmentbanken har gjort, och till exempel fråga om hedgning. På vilket sätt är det relevant för det arbete som Oak skulle ha utfört i de här transaktionerna? In 616 you mentioned different things which the investment bank would have done with respect to, for example, hedging. In what way is that relevant to the work which was to be performed by Oak with respect to the subject transactions? Well, Oak would want to select funds that would work for the investment banks. Otherwise, the investment banks wouldn't have been able to create the product.
och ville välja fonder som skulle funka för investmentbankerna, för att annars skulle investmentbanken inte kunna skapa produkten. Okej, då går vi över till att prata om att välja fonder. Okay, let's go on and talk about the fund selection. I punkten 396 skriver du just om arbete med strukturering som du anser behöver göras. Och en av de här sakerna är att välja fonder. Vem gjorde det jobbet? So in 396 you discuss structuring and what has to be done, and one part of this job is to select funds. Who was supposed to do that task? Kanske inte supposed to, utan vem gjorde det jobbet? Who did this task? Who did perform this task? I de aktuella transaktionerna. For the subject transactions. I've seen only a few emails. I looked through Vikram's report and he had a few emails attached which seemed to show the discussion going back and forth between Oak and Merrill Lynch discussing funds. It appeared that Oak had proposed some funds. Merrill Lynch had come back suggesting retail funds. I presume Merrill Lynch would obviously have done that because they wanted to capture some fund rebates. And then Oak said, no, we want institutional funds. Jag har bara sett några mejl. Jag tittade på Vikrams utlåtande som hade några meddelanden bifogade, och de verkar utvisa en diskussion fram och tillbaka mellan Oak och Merrill Lynch, och det verkar som om Oak föreslår fonder, Merrill Lynch återkommer och föreslår retailfonder, och det är förståeligt varför Merrill Lynch gör det, för att de vill få rabatt, men sen så återkommer Oak och kräver och vill ha institutionella fonder. Oak kontaktade investmentbankerna med en förfrågan på produkten den 16 april 2012. Visste du om det? Oak contacted the investment banks with a request on the 16th of April 2012. Were you aware of that? I believe I may have seen that email. I wasn't aware is that the initial contact? Jag kan ha sett mejlet, jag känner till det. Är det här första kontakten? Det är min uppfattning att det är första kontakten. My impression is that this is the initial contact. Dagen efter det här mejlet kontaktade investmentbankerna Oak på nytt med en uppdaterad förfrågan. Den uppdateringen innebar att Oak bytte ut 2 av de underliggande fonderna. Och ytterligare en ny uppdatering gjordes dagen därpå, den 18 april, där 5 av de underliggande fonderna byttes ut. Fru Lagman, förlåt. Vid det här laget så vet ni att jag inte brukar lägga mig i, men om förhörspersonen får en felaktig förutsättning, har vi rätt att säga till då? Ja, så måste det ju vara om det är så att man har olika uppfattningar kring frågor. Och ibland har ni kunnat ställa om frågeställningar här. Det framgår ju av det här mejlet att det är inte den första kontakten. Det får ju inte vara förvirrande. Jag påstår att det här är första kontakten avseende de i målet aktuella transaktioner. Men vänta, det är en annan femma. Du säger att det här är, han frågar, har det inte varit några andra inledande kontakter? Då säger du att mitt påstående är att det här är den första kontakten. Ja, och då efter jag mig nu advokaten till avseende de aktuella transaktionerna. Ja, och då är det viktigt att det kommer fram också då, så det inte blir missvisande. Och då kan ju du också, ska vi säga, redogöra för, ska vi säga, påstår du att under de kontakterna som du inte vet någonting om,
har man då inte pratat om något värdepapper eller warranter överhuvudtaget? Jag påstår att man har inte pratat om de här i målet aktuella värdepapperna. Men hur kan hon då skriva om de här beloppen och det? Har hon hittat på det bara? Men då, scrolla ner. Då får väl ni komma tillbaka med en ny fråga då. Men du får ju men frågar man om det framgår av mejlet att hon har pris, hon har sort, hon har valuta, hon har allting. Då blir min fråga till Pensionsmyndigheten, har Vanessa hittat på det här? Det är ju Erik Enfors som skickar mejlet. Ja, ni får återkomma med en fråga och du får beskriva att det handlar om de, som du uppfattade då, de aktuella transaktionerna. Okej. Men det blir förvirrande om det beskrivs som att det är första kontakten nu. Ja, och det var absolut inte min mening, utan jag pratar nu uteslutande om de i målet aktuella transaktionerna, inte om några andra transaktioner. Nej. Okej. Den 16 april kontaktar Oak till exempel Merrill Lynch, vilket är det mejl vi ser framför oss här. Och jag påstår att det är första kontakten avseende de aktuella transaktionerna. So on the 16th of April, Oak contacted, for example, Merrill Lynch, and this is the email you see on your screen, and I assert that this is the initial contact regarding the subject transactions. Sen påstår jag att dagen efter kontaktade Oak investmentbankerna på nytt med en uppdaterad förfrågan där 2 av de underliggande fonderna byttes ut. I also assert that on the following day, Oak contacted the investment banks with an updated request where 2 of the underlying funds have been replaced. Och en ny uppdatering gjordes åter dagen därpå den 18 april där 5 av de underliggande fonderna byttes ut. And a new update was done on the following day, the 18th of April, where 5 of the underlying funds were replaced. Ja. Och då skriver Oak till Merrill Lynch. Jag tror att vi får ta det här för det är ju inte på engelska. Hej Vanessa. Vi vill inte köra med retail-klass. Efter indikation igår kom samtalet igång ordentligt med kunden och fondkorgen är väsentligt ändrad. Gul markering är nya fonder, 5 stycken. Och sen följer här nere en lista på fonder. Förlåt, kan vi scrolla tillbaka så vi kan läsa? Ja, såklart. So this is the email which is in Swedish, which goes, hey Vanessa, we don't want to go ahead with the retail class. After an indication yesterday, the discussion started properly with the customer and the fund basket has been significantly changed. The new funds are highlighted in yellow, parentheses 5 pieces and parentheses. Och längre ner här ser vi då 5 fonder. Och det är svårt att se men det är några av dem som är gulmarkerade. Eller 8 fonder bara 5 är gulmarkerade. And on this page we see it's quite difficult to see, but you have 8 funds, 5 of which have been highlighted in yellow. Här ser det ut som att analysen och valet av fonder har skett inom någon enstaka dag. Håller du med om det? It seems from this that the analysis and the selection of the funds happens within just a couple of days. Would you agree with that? Wow. This email was sent, I'm not sure which date, but there's obviously a basket being proposed and discussed. This was on the 18th, but there's some reference to read another basket. I understand this to be referring to another basket. I don't read Swedish. Nej. Jag tycker det. Förlåt, tolka på översättet. Det här mejlet skickades, jag vet inte vilket datum det är, men här är en korg som föreslås och diskuteras. Och det är den 18 och här så verkar det vara en referens till en annan korg, men jag läser inte svenska. Nej, det gör ju inte det sakkunniga. Precis som med Henrik Kjell så kan man inte bara lägga fram och så ska de kommentera vad det betyder. Det blir ingen bra för. Nej. Då jag vill säga istället. I punkten 425 och på flera andra ställen så skriver du att Oak tillsåg att det blev institutionellt klassade fonder som underliggande och att detta var något som bidrog med ett stort värde till fonderna. Är det korrekt? In paragraph 425 of
of your reports, and in some other paragraphs you've stated that Oak made sure that institutional grade funds were used as underlying funds, and this creates a lot of value to the fund. Would you agree with that? Yes, I think that's correct. Ja, jag tror det stämmer. Och av vem har du fått informationen att det var Oaks idé att använda institutionellt klassade fonder? And who provides you with information that it was Oak's idea to use institutional grade funds? Well, that's what I take from this email discussion, that Oak and the customer have, I don't read Swedish as I say, but I understand that Oak and the customer have had a discussion and decided to use the institutional share classes. Ja, det är den slutsatsen som jag tar från det här meddelandet, att Oak och kunden, som sagt, jag läser inte svenska, men att Oak och kunden hade haft en diskussion och beslutade sig för att använda institutionella aktieandelar. Eller aktieklasser. Andelsklasser. Har du tagit del av Ibrahim Madam Beys utlåtande? Have you read Mr. Madam Beys opinion? I've read his reports. I don't recollect any comments he made on this particular issue. Jag läste hans utlåtande. Jag minns inga specifika kommentarer som han gjorde med avseende på just denna fråga. Har du tagit del av bilagorna till hans utlåtande? Have you reviewed the attachments to his report? No. Nej. Då är du inte medveten om att i en av bilagorna finns information om att det är kunden som har lämnat en kommentar om vilken typ av fondklass det ska vara i de underliggande fonderna. Then you're not aware of the following, that one of the attachments contains the information that it was the customer who made the comments regarding the kind of class which was supposed to be used for the funds. Right. No, I'm not aware of that. Nej, det känner jag inte till. Om det är så, medför det att dina slutsatser i den här delen bygger på felaktiga uppgifter? If that is the case, would it mean that the conclusions you have made on this particular issue are based on incorrect information? Not really, because using the institutional fund shares classes creates significant value for the customer, because they're going to get a better payout at the end. But it would have been possible for the banks to use retail share classes. They would have then received fund rebates, which they could have used to subsidize a more expensive option. Inte riktigt, för att använda av institutionella klassen skapar ganska markant värde för kunden, och kunden får en bättre utbetalning i slutet. Men banker också hade kunnat använda sig av retail-klassen, och för det kunde de hade kunnat få ganska stor fondrabatt som de kunde ha använt för att som en subsidie för den dyrare optionen. Men förlåt, men vore det inte rimligt att rätten och vittnet får se vad det är för kommentarer? Absolut. Jag var bara under uppfattningen att ingen ville se någon mejl, men vi tar fram den. Så, och då finns det till och med en engelsk översättning här, tror jag. Som är gjord.
av möjligen advokaten Olof Malmberg. Här upp det lite, det är svårt. Lite större. Och se om vi kan få till det. Så. Det jag syftar på är mejlet längst ner. Ett mejl från Evan Massin på Credit Agricole till Oak Capital. Och där står det då: kundkommentar. 7 av 8 är emerging market bonds. Måste bytas ut till 4 stycken emerging market bonds till Global High Yield Inst US Classer. Det vill säga Global High Yield institutionell klass. Plus 3 emerging market bond Inst US Classer. Det vill säga 3 stycken emerging market bonds institutionella klasser i portföljen. Och här skriver även alltså att det är en kommentar som kommer från kunden. Nu har jag uppfattat här Knight att han har sagt att han inte tagit del av Ja, det var bara, det är liksom inte, det var därför jag inte visade det. Så att det är liksom, men på allmän begäran så här är det. Bara så det är klart, det är inte ostridigt att det kommer från kunden. Nej. Bara så det är klart. Jag förstår det, men nu är vi inne i ett förhör och förhörspersonen har sagt att han inte sett det här. Och det är läget där vi är i förhöret. Ja. Sen får ni argumentera när ni ska... Jag har inte tänkt visa det. Jag säger till alla nu. Men jag återgår till mina frågor. Håller du med mig om jag påstår att en fondförvaltare som förvaltar en UCITS-fond generellt sett känner till att det är skillnad på retail-klass och institutionell klass när det gäller fonder? Would you agree with my assertion that a fund manager which manages a UCITS fund normally, or in general rather, knows the difference between a retail class and an institutional class fund? I would, yes. Ja, då jag skulle hålla med dig. Då kan vi gå till punkten 445 i ditt utlåtande. Paragraph 445. Här skriver du att Henrik Kjell har angett att ingen pensionsaktör i den nordiska marknaden skulle ha varit en marknadsexponering i högriskobligationer. Och då är det den här meningen. So here you make reference to a statement by Mr. Kjell, and this is the one which says no pension acts in the Nordic market would have chosen market exposure in high risk bonds. Ja. Därefter i punkten 449 så går du igenom ett antal transaktioner som jag uppfattade som kommer från Capos utlåtande och som inköp gjorda av kommuner och landsting och deras pensionsarrangemang. And in 449, as I understand, you are looking through a list of transactions compiled by Kapur, and these are regional and local councils and their pension schemes. Och sen går du även igenom ett uttalande från Ericssons pensionsstiftelse. And you also discuss a statement made by Ericssons pension foundation. Och därefter kommer du fram till att Henrik Kjell har fel och att pensionsaktörer på den nordiska marknaden väljer att ha marknadsexponering mot högriskobligationer. Har jag förstått din slutsats korrekt då? And then you arrive at the conclusion that Mr. Kjell is wrong and that pension actors in the Nordics did choose to take market exposure to high risk bonds. Have I understood your conclusions correctly? Yes. Ja. Då är min nästa fråga. Skrev Henrik Kjell verkligen att ingen pensionsaktör i den nordiska marknaden skulle ha valt en marknadsexponering i högriskobligationer? So then my question is to you whether Mr. Kjell actually wrote that no pension actors in the Nordics choose to take market exposure to high risk bonds. I believe I've quoted it from his report. Jag tror att jag citerade från hans utlåtande. I så fall vill jag ta upp den. Okay, let me take you to that in that case. Då är vi på det här stycket. So we are in this paragraph.
Henrik Kjell skriver att ingen pensionsaktör på den nordiska marknaden hade valt en marknadsexponering i högriskobligationer inom aktieblandfondförvaltning som kommer i närheten av dessa belopp. Inte det en annan fråga än den du har behandlat? So you see the quoted text on the screen, the sentence which ends with amounts. So my question is, isn't this a question which is different from the question you were dealing with? Looking at it on the screen here, it does seem that he's qualifying his argument. When I think I've quoted him as saying no pension actor in the Nordic market would have chosen a market exposure in high-risk bonds. And then he has this extra clause within equity and mixed fund management. And then he has this extra that comes close to these amounts. In my quotation, I've only looked at the first part of his statement there. Jo, när jag ser det här på skärmen så ser jag att jag citerar honom fram till den delen som avslutas med på rad 2 i det här stycket som avslutas med high risks bonds, men jag ser att han villkorar ytterligare när han pratar om aktie- och blandfonder, och sen så villkorar han det ytterligare med en bisats som kommer i närheten av dessa belopp. Men ja. But I would like to add, actually, just thinking about it, the exposures taken seem quite reasonable within the overall light of pension fund exposures. 7% of fund AUM devoted to emerging market and high yield bonds by value is quite small. I believe I'd read that pension funds typically allocate up to 20% to high yield funds, and I'd expect them to have maybe another 10% in emerging market bonds. So 30% overall. 7% of value is small compared to 30%. And even if you adjust the delta of the trade if you adjust the delta of the trade by the trade notional as well, I think I calculated you come to around 26% as the fund exposure, which is less than the 30% still. So it seems reasonable to me. Jag vill bara göra ett tillägg, och det är någonting som jag tänkte på nu när jag tittade på det här på skärmen, är att exponeringen verkar vara rimlig. Så pensionsfonderna är exponerade för ungefär till ett värde av 7% av förvaltade tillgångar mot tillväxtmarknader och high yield obligationer, och det framstår som ganska lite. Jag läste någonstans att pensionsfonderna typiskt allokerar cirka 20% till exponeringar mot high yield fonder, och sen så ytterligare 10% mot tillväxtmarknadsobligationer. Så 30% verkar vara ganska, så 7% av värde verkar vara ganska lite jämfört med 30%. Och om man även tittar på deltat och anpassar den utifrån nominalbeloppet på transaktionen, så hamnar det på cirka 26%, vilket fortfarande den här exponeringsgraden på 30%. Så den exponeringen framstår som ganska rimlig. Du, din tabell här, den visar så vitt jag har kunnat se inga nominella belopp över 30 miljoner kronor. Det kan vi vara överens om, eller hur? Your table here, as far as I can see, doesn't show any notional amounts above 30 million SEK. We can agree on that, can't we? Yes. Ja. Så din tabell visar alltså inte att pensionsaktörer i Norden tog exponeringar mot high yield om 750 miljoner dollar. Det kan vi kanske också vara överens om.
So your table does not show that pension actors in the Nordics took an exposure to high yield to the amount of $750 million in the Nordics. That's something we can also agree on, is it not? Well, obviously, the size of the exposure taken would depend on each fund and the size of each fund. But yes, I don't see any transactions here which are of the size of $750 million. Ja, självklart är det så att storleksordningen på exponeringen beror på varje fond och storleken hos varje fond. Men ja, jag kan inte se några transaktioner här som uppgår till en storlek på $750 miljoner. Mm. Jag tänker att vi ska prata lite om RBS och SIP Nordic. So let's discuss RBS and SIP Nordic a little bit. I de här punkterna 96 till 98 skriver du att RBS och SIP Nordic satte ihop produkter som distribuerades till olika kunder. Har jag förstått dig rätt då? In these items here, paragraph 96 to 98, you say that RBS and SIP Nordic put together different products that were distributed to different clients. Have I understood that correctly? Yes. Ja. Och som jag förstår det så var det SIP Nordic som tillsammans med eventuella distributörer, till exempel finansiella rådgivare, skötte distributionen och själva försäljningen. Är det korrekt? And as I understand it, it was SIP Nordic together with possible distributors and financial advisors that took care of the distribution and sales. Is that correct? I know SIP Nordic were the distributor. I'm not sure how they sold the products on. My understanding was they were marketing these products to high net worth and kind of small pension funds, unsophisticated institutional investors. I've looked on SIP Nordic's website and they list lots of term sheets and products as available. Jag vet att SIP Nordic agerade distributör, men jag är inte säker på hur de sålde produkterna vidare. Min uppfattning är att de marknadsförde produkterna gentemot förmögna personer och mindre pensionsfonder och icke-sofistikerade institutionella investerare. Och jag tittade på SIPs hemsida och där kunde jag se en lista över term sheets och tillgängliga produkter. Så du som trader var inte inblandad i försäljningsprocessen från SIP Nordic till slutinvesteraren? So you as a trader were not involved in the sales process from SIP Nordic to the end investor? Not to the end investor, no. Inte till slutinvesteraren, nej. Så vitt du vet så kunde de potentiella kunderna som köpte av SIP Nordic vara alla möjliga personer och företag så länge det inte fanns några regulatoriska hinder för dem att köpa produkterna. Är det korrekt uppfattat? So as far as you know, the potential customers that purchased through SIP Nordic could be any kind of customer as long as there were no regulatory obstacles to them buying the products. Is that correctly understood? Well, SIP Nordic told us that they were going to high net worth individuals, professional investors, small unsophisticated institutional investors. As I explained, we had to put together a report for our internal bank approvals. And so we needed to ask them who the clients that these were aimed at were. Ja, SIP Nordic berättade för oss att de riktade in sig mot förmögna individer, professionella investerare och mindre och icke-institutionella
mindre och osofistikerade institutionella investerare, och vi behövde ju då sammanställa en rapport för interna bankgodkännanden, och därför så behövde vi ställa oss vilka typer av kunder som detta riktade sig mot. Vem på investmentbanken hade typiskt sett direkt kontakt med investerarna avseende specifika affärerna? Var inte det säljarna? Who at the investment bank would, typically speaking, have direct contact with investors when it came to specific deals? Would that not be the salespeople? The sales team would have direct contact with the distributor. I don't think anybody at RBS would have direct contact with the end investor. De personer som arbetade inom försäljning hade direkt kontakt med distributörerna. Jag tror inte att det var någon på RBS som hade direkt kontakt med slutinvesterare. Jag tänker att vi kan gå vidare till punkten 104. So let's proceed to paragraph 104. Här skriver du att du inte kan minnas några institutionella investerare från Norden som kontaktade RBS direkt för den här typen av produkter under 2010 till 2012. Är det korrekt? Here you write that you do not remember any institutional investors from the Nordics who approached RBS regarding these types of products directly during the period 2010 to 2012. Is that correct? That's correct. Det stämmer. Ja. Vilken typ av produkt menar du? Which kind of product are you referring to? Which type of product is it that you're referring to? Products similar to the subject transactions. Produkter liknande föremålstransaktionerna. Vad köpte de institutionella investerarna istället enligt din uppfattning? What did the institutional investors buy instead, in your opinion? I imagine small institutional investors went through SIP Nordic to buy issues of standard product of these products. I know we did a few tranches that were set up for small institutional investors. I think they totaled 50 million. I think I mentioned them in my report. Jag tror att det var så att små institutionella investerare gick igenom SIP Nordic för emission av standardprodukter utifrån dessa produkter, och jag vet att vi gjorde en del transcher för mindre institutionella investerare. Jag tror beloppet som jag nämner i mitt utlåtande är totalbelopp på 50 miljoner. Jag tyckte att du sa inledningsvis, och det kanske inte var exakt de här åren, men att du hade gjort OTC-optioner direkt med institutionella investerare. Stämmer det? I thought you said initially, and perhaps you didn't use these specific words, but that you had done OTC transactions directly with institutional investors. Is that correct? Yes, that's correct. Ja, det stämmer. Jag tänker att vi ska gå till kapitel 8.1.3. So let's proceed now to section 8.1.3. Som handlar om motpartsrisk. Which is about counterparty risk. Prime.se. Jag tänker att vi kan gå till punkten 378. Let's look at paragraph 378. Här skriver du att det fanns regleringar för pensionsfonder som medförde att fonderna inte fick handla värdepapper som inte var upptagna på en reglerad marknad. Och så hänvisar det till något dokument. Vad är det för dokument du hänvisar till? Here you write that... Om du kan ha kvar den på ja. Ja, jag har bara försökt zooma ut lite. Skulle kunna säga allt. So here you write that the pension fund investment regulations had restrictions for investments that were not transferable securities.
that are admitted to trading on a regulated market within the EEA. And then you refer to a document. Which document is it that you make reference to here? I'm sorry, I can't see any reference. Jag är ledsen, jag kan inte se att det hänvisas till någon handling här. Vad är det för hänvisning? Alltså not 69. Va? Alltså det är en fotnot. The footnote there, there's a footnote 69. Det står reference 7 till Vikram Kapoors utlåtande. Oh, expert report of Vikram Kapoor, reference 7. Jaha, det är expertutlåtandet från Vikram Kapoor, referens 7. Kan det vara en legal opinion från advokaten Anders Malm som behandlar frågan om huruvida warranter är tillåtna tillgångar i fonden eller inte? Minns du det? Kan det vara en legal opinion från Anders Malm huruvida... Förlåt, det är lite sent. Kan jag be om att frågorna ställs i lite långsammare takt? Ja, det är väldigt sent nu. Det är nästan plågsamt. I'm just asking for the questions to be asked at a bit of a slower pace to avoid misunderstandings. Om vi kan få en upprepning, tack, så vore det uppskattat. Ja. Nu ska vi se här. Legal opinion, Anders Malm. Om jag säger att de i måla aktuella fonderna var UCITS-fonder som fick lov att köpa OTC-derivat, är det någonting som du har kännedom om? If I were to say that the funds in question were UCITS funds that were allowed to buy OTC derivatives, is that something that you would know anything about? Whether or not is that derivatives were allowed by the pension fund regulations, I have not independently investigated, and I don't believe it matters for my opinions in this report. Huruvida derivat tilläts enligt fondens regelverk, pensionsfondens regelverk är någonting som jag inte har tittat på egen hand, och jag tror inte att det här spelar någon roll för mitt utlåtande. I punkten 379 så skriver du om 2 svårigheter med OTC-optioner. In paragraph 379 you write about 2 difficulties with regard to OTC options. Nämligen att det krävs en daglig värdering av optionen och värdering av den säkerhet som investmentbanken ställer. And those 2 difficulties would be that there is a daily valuation of the option and also a valuation of the collateral provided by the investment bank. Håller du med mig när jag säger att det är möjlighet att ha kontanter som säkerhet, alltså cash as collateral? Would you agree with me if I were to make the statement that it's possible to have cash as collateral? It is possible to have cash as collateral, but cash is a very expensive collateral for the pension fund to post. They would rather post collateral that gives them a higher yield. Det är möjligt att använda likvida medel eller kontanter som säkerhet, men kontanter är en väldigt dyrbar säkerhet för dem att ställa som pensionsfond, så de skulle föredra att ställa en säkerhet som skulle ge dem hög avkastning. Men i en option till exempel så är det väl banken som ställer säkerhet? But in an option, for example, it would be the bank that posts collateral. It depends how it's structured. It's normal when I've done these OTC things that it's not like purchasing a warrant where you pay the premium up front and then you get the option payoff at maturity. Normally the premium for the
the premium for the product would be structured as an interest rate paid each year. So over the 2.5 years of the life of the trade, you would get an annual cash flow. So suppose we were trying to structure the equivalent to the issue price of 8% to purchase the option. The pension funds might be paying 3% interest per year, and then at the end they would receive the option payoff from the bank. Det beror ju på hur det hela struktureras. Normalt sett när jag har gjort OTC-optioner så är det inte som när man köper warranter där man betalar en premie i förväg och sen så får man en viss utbetalning vid löptidens slut. Utan det är ju istället så att man betalar en premie för produkten som då sen struktureras som en ränta som betalas ut på årsbasis. Så över en livslängd på en affär som är 2,5 år så får man då årligen ett visst kassaflöde som genereras. Så att om vi antar att i den här strukturen så är emissionspriset på 8% för att köpa optionen. Det leder ju då till att pensionsfonden får 3% per år som de får som betalning för optionen för banken. Vi är inne på 2 timmar och 45 minuter. Ja, jag har 10 minuter eller något liknande kvar. Jag lovar. Jag vill bara få... Jag tror vi pratar förbi varandra, men i de här aktuella transaktionerna, om de hade gjort som OTC-optioner, då hade det varit banken som skulle ställa säkerhet och den säkerheten hade kunnat ställas i kontanter, eller hur? But if we're talking about these, the subject transactions, if the subject transactions would have been done as OTC transactions, then it would have been the bank who would have posted the collateral, and it would have been possible to post that collateral as cash, would it not? I'm sorry, did you say the bank would have posted cash as collateral? Förlåt, sa du att banken skulle ställa ut kontanter som säkerhet? Jag sa att det var banken som skulle ställa säkerhet och det hade varit möjligt att använda sig av kontanter. I said that the bank would post collateral and it would have been possible to use cash as collateral. At this time, 2012, RBS Treasury was very short of cash. We had a very high funding spread. We were having to pay LIBOR plus perhaps 400 basis points on cash. So it would be I think it would have been very unattractive for a bank to post cash as collateral in these trades. Vid den här tidpunkten 2012 så var det så att det var brist på likvida medel hos RBS kassa och det är för att vi hade en väldigt hög fondspread och därför skulle det ha varit nödvändigt för oss att betala LIBOR plus 400 räntepunkter på likvida medel, så det skulle inte ha varit någonting som framstod som väldigt attraktivt för bankerna att ställa likvida medel som säkerhet på de här affärerna. RBS would have had many other assets such as securities, bonds and various things from other trades that were being held by the bank, and they would rather post that as collateral rather than cash. Och RBS skulle ha haft många andra typer av tillgångar såsom till exempel värdepapper, obligationer och andra typer av innehav som banken hade. De skulle ha föredragit att ställa det som säkerhet istället för kontanter. Min sista fråga då är, känner du till att UCITS-fonden måste värdera alla sina tillgångar varje
dag som fonden är öppen för handel. My last question then is, did you know that UCITS funds have to value all their assets every day that the fund is open to trading? But they have to do daily valuation. Yes, yes. Ja. Då var jag klar. Ja, tack så mycket. Är det någon som har någon ytterligare fråga till Colin Knight? Nej. Jag har en enstaka fråga bara. Nu ska vi se, var det åklagaren? Ja, en enstaka fråga har jag bara. Åklagaren har någon fråga, herr Knight. Och sen är detta enormt långa förhör över. Varsågod åklagaren. Då ska jag säga, jag har bara ett frågetecken jag tänkte reda ut om ditt CV. Om CV. I have one clarifying question to ask about your CV. Det står antecknat att du sedan januari 2018 har varit anställd i företaget Alpha Quantum Limited. It says that you've been working for Alpha Quantum Limited since January 2018. Är det riktigt att det företaget trädde i likvidation i december 2018? Is it correct that that company entered into liquidation in December 2018? That is correct, actually. Yes, you are correct there. Ja, det stämmer faktiskt. Det har du rätt i. Det står att du är anställd där tills present, står det antecknat. It says that you are employed by them up till the present, it says in the CV. I set up Alpha Quantum, I think in 2017. I set up Alpha Quantum Limited. After about a year, my accountant said that the advantages of having a limited company were not sufficient to justify the expense. He advised me to close the limited company down and just continue Alpha Quantum as a sole trader. Det är så att jag bildade Alpha Quantum 2017 tror jag det var, Alpha Quantum aktiebolag, och efter ungefär ett år så fick jag den rådgivningen från min revisor att det var inte tillräckligt förmånligt att bedriva det här som ett aktiebolag, så därför fick jag det var inte tillräckligt för att kunna rättfärdiga kostnaderna som detta inbegrepp. Så utifrån den här rådgivningen så avvecklade jag aktiebolaget och fortsatte att driva rörelsen Alpha Quantum som en enskild firma. Men företagets webbsida som Pensionsmyndighetens ombud ställde frågor om, den finns ju uppe än idag och den anger ju att det är aktiebolaget man anlitar. But the company website that the Swedish Pensions Agency were asking questions about and were consulting before, on the website it says that it is the limited company that would be retained. The website hasn't been updated for several years. Alltså hemsidan har inte uppdaterats på flera års tid. Tack, jag har inga fler frågor. Thank you, no further questions. Tack så mycket då. Då är förhöret slut. Och överlämna ordet till advokat Johansson, varsågod. Tackar. And counsel Johansson will start with the questions. Please go ahead. Herr Mardan Bey, i Sverige så brukar vi ha ett ganska informellt tonläge. Går det bra att jag kallar dig för Ibrahim? Mr. Mardan Bey, in Sweden we usually have quite an informal form of address. Is it okay with you if I call you Ibrahim? Yes, please do. Ja, vad god att göra det. Bra. Kan du börja med att beskriva din utbildning och din yrkeskarriär? Good. Can you start by describing your educational and professional background, please? Sure. My high school education and primary education was at English boarding school in the south of England for between the years 76 and
82. Ja, min utbildning från början upp till och med gymnasiet skedde på engelska internatskolor i södra England. Detta ägde rum från åren 76 till 82. I then attended college at the American University in Washington, D.C., where I obtained a degree in Bachelor of Finance and then subsequently a degree, a graduate degree in Economics. Och sedan så gick jag vidare till att läsa på högskola, det amerikanska universitetet i Washington DC, där jag tog kandidatexamen inom finans och sen så gick jag vidare och gjorde en masters inom ekonomi. If I may clarify, the economic education was a certificate in graduate economics. Och om jag får bara tydliggöra så min utbildning inom ekonomi så var det att jag blev diplomerad inom, alltså som masters ekonomi, den nivån. Oksana? And please go on. I'm sorry, go on with education or experience? Ska jag fortsätta med min utbildningsbakgrund eller med min yrkesbakgrund? Du kan fortsätta med din yrkesbakgrund. You can continue by talking about your professional experience. Sure. So after university, I was fortunate to join some friends and establish several startup companies, the last of which was a company called AppEN, which we had sold at the time to a large telecommunication company in America. Ja, efter universitetet så hade jag turen att tillsammans med några vänner starta upp bolag, och det sista av dessa bolag som vi startade hette AppEN, som vi sedan då sålde till ett stort telekombolag i USA. After that, I decided I wished to be in banking. And spent some time initially quite a bit of time actually in Switzerland, and began my career in banking initially in Geneva. Ja, och efter detta så bestämde jag mig att jag ville arbeta inom bankväsendet, och därför så började det med att jag tillbringade ganska mycket tid i Schweiz, och där inledde jag min karriär inom bankvärlden då i Genève. During that time I worked with two financial institutions. One was Bank Sitz in Geneva, and the other was Bank Privé Edmond de Rothschild. During that time, I worked very closely with teams in both those banks and established a significant amount of knowledge and expertise. Och under den här tiden så arbetade jag med två finansinstitut. Ett var en bank i Genève som hette Bank TIT, och den andra var en bank som hette, om tolken uppfattade rätt, Edmond de Rothschild.
Och under den här tiden så arbetade jag väldigt nära med arbetsgrupper på båda bankerna för att lägga grunden för avsevärt kunnande och sakkännedom om detta. During that period, I was involved with learning and understanding and working with funds of funds, structured product, and investment banking products. Mainly, those products were designed by the two banks to cater for large institutional and including institutional family office. Och under den här perioden så arbetade jag med att få kännedom om och lära mig förstå och arbeta med fonder och fonder. Jag arbetade även med finansiella produkter och investmentbankprodukter och inom dessa så var det så att dessa produkter designades av de här två bankerna för att tillgodose behoven hos stora institutionella kunder och inklusive då institutionella familjekontor. After that period of time, I continued my career in banking, investment banking, and I joined a colleague of mine to grow a small investment bank in Beirut, Lebanon. We established an investment banking unit and were very successful in arranging and structuring several securitization products. Again, also targeted, designed, and structured to meet certain investor requirements. Och efter den här perioden så fortsatte jag med min karriär inom att jobba inom bankvärlden och inom investmentbanker och tillsammans med en kollega så arbetade vi med en liten investmentbank i Beirut, Libanon och fick den att växa och vi etablerade där då en enhet som jobbade med investmentbanking och vi fick stor framgång med att arrangera och strukturera flera olika värdepapperiserade produkter då som motsvarade behov hos investerare och även såg till att struktureringen och designen på de här produkterna motsvarade investerarnas krav. I then continued my work and eventually sold out my interest in that investment banking unit and established a new and investment banking unit in Saudi Arabia and Dubai. You sold out your interest in the investment banking unit and established an investment banking unit in Saudi Arabia and Dubai. Did I hear that correctly? Yes, you did. Okej. Och sedan så fortsatte jag mitt arbete och så småningom så avyttrade jag mitt ägande i den här investment banking-enheten och gick vidare till att etablera en sådan i Saudiarabien och i Dubai. I continued my career with the new investment banking unit called Siraj Capital, again successfully completing multiple transactions. And then after the economic and finance crisis at that time, the 2009-10 crisis,
or aftermath of the crisis. Again, I sold my interest and then moved back to the United States. Och sen så fortsatte jag med min karriär och arbetade med den här nyetablerade enheten för investment banking på Sirai Capital. Och där så slutförde vi flera framgångsrika transaktioner. Och sedan då efter den ekonomiska krisen, finanskrisen då som inträffade och påverkade saker och ting 2009-2010 kring den tiden och krisens efterdyningar. Under den perioden då så sålde jag återigen av mitt ägande i den här investment banking-enheten och flyttade till USA. Between that time around 2011 or 12 and later I then in the US joined another investment banking group called Taylor DeYoung, which I grew successfully, again doing structured product or structured finance transaction, and then joined with a team of mine. The team was acquired by another large institution called Ancora. Sorry, what was the name of that? Ancora. Sorry, thank you. Och sen under den här tiden då 2011, 2012 och även senare så var det så att jag befann mig i USA och där så började jag arbeta för en annan koncern inom investment banking som heter Taylor DeYoung. Nu försvann uppkopplingen här. Och tolken tolkar bara. Ja, det kan vi. Och den lyckades jag då med framgångs få att växa och arbetade med strukturerade produkter och strukturerade finansiella transaktioner och arbetade i ett arbetslag och som sedan då förvärvades av en annan stor institution som heter Ancora. Det är lite svajigt där. I am back. Ja. I am back. I don't know what happened. I apologize. I'm not doing anything from my side. Det verkar vara lite svajig lina där, men vi hoppas att vi kan fortsätta då. Varsågod och fortsätt. So we're sure that there's nothing that you're doing wrong at all. It just seems that the connection is not quite stable, but let's continue. Kan du beskriva lite närmare vad Bank SYS och det här Rothschild-bolagets verksamheter var och vilken typ av kunder det var som köpte strukturerade produkter genom respektive bolag? Can you describe to us in a little bit more detail what the business activities of Bank SYS and the Edmond de Rothschild Bank were, and can you also tell us what type of clients of these banks would buy structured products and from which bank would they buy them? So the activities of the banks, Bank SYS is a well-known private bank in Switzerland. It specializes in managing the wealth of large institutions, such as pension funds, insurance companies, also including large family wealth. Usually family wealth is managed through a family office, and a family office of significant size is usually also considered an institution.
Ja, när det gäller bankernas verksamhet så på SYS-banken så är det en väldigt välkänd privatbank i Schweiz som specialiserar sig inom förvaltning av förmögenhet och kapital för stora institutioner som hedgefonder, försäkringsbolag och även familjeförmögenheter, och oftast när det gäller den typen av förmögenhet så görs denna förvaltning genom familjekontor, och om de är tillräckligt stora så anses de vara institutionella kunder. Bank was relatively known as a newer bank, a bank that was established. Excuse me? Sorry, SYS Bank was relatively known as a new bank? Yeah, a relatively new bank established, I don't know the date, but maybe in the early or mid-90s. Bank Edmond Rothschild was a much older bank. It is really a very well-known institution globally. It's hundreds of years old. At Bank Rothschild, the clients again were similar, but maybe of larger wealth, whether they are sovereign funds, institutions, or family offices. Both banks catered and targeted those kinds of clients. Den här banken som heter SYS Bank var relativt känd som en ganska nyetablerad bank. Jag tror den grundades, jag kommer inte ihåg exakt när, men någonstans i mitten av 90-talet. Och när det gäller Bank Edmond Rothschild så är det här en bank som är mycket äldre. Den är väldigt välkänd globalt sett och har funnits under hundratals år. Och när det gäller de kunder som Bank Edmond Rothschild hade så är det liknande typer av kunder, men kanske kunder med större förmögenhet, suveräna fonder, institutioner och familjekontor. Så båda bankerna vände sig till och motsvarade behov hos den här typen av kunder. Tack. I din karriär har du huvudsakligen arbetat med att arrangera strukturerade produkter, eller var strukturerade produkter en del av dina arbetsuppgifter? As parts of your career were mainly involved in arranging structured products, or were structured products a part of your job description? I'm sorry, I do not understand the question. Can you repeat? Arbetade du bara med att arrangera strukturerade produkter, eller hade du också andra arbetsuppgifter på de här två bankerna? When you were working for these two banks, were you only arranging structured products, or did you have any other tasks at these banks? I had two main tasks. One is to understand the arranging and structuring of products, and I was part of teams that were involved in that process. But also I was also there to develop a strategy to target new clients for these banks, primarily in the Middle East, which is where I am from. Jag hade två huvudsakliga uppgifter. Då ett var att arrangera och strukturera produkter, och jag ingick i en arbetsgrupp arbetsgrupper som var engagerade i den här processen. Och min andra uppgift var att utveckla strategier för att attrahera nya kunder till banken, företrädesvis från Mellanöstern, eftersom det är där jag kommer ifrån. Har du tidigare haft något uppdrag som sakkunnig? Have you ever been retained as an expert earlier? No, I have never been
an expert witness before. Nej, jag har aldrig varit sakkunnig vittne tidigare. Kan du beskriva hur det gick till när du fick uppdraget i det här målet? Could you please explain to the court how did it come about that you received the assignment in this case? So I, during my experience at Ankara in Washington DC, I received a inquiry from a colleague of mine, Mr. Vikram Kapoor, inquiring about any senior executives at Ankara that had practical and first-hand experience in structuring, arranging, and selling products such as the one being discussed in this court. Under min tid på Ankara i Washington DC så fick jag en förfrågan från min kollega från Vikram Kapoor som efterfrågade om det fanns några i seniora ledningspositioner på Ankara som hade praktiska förstahandserfarenheter av att strukturera, arrangera och sälja produkter av den typen som diskuteras i det här målet. Tack. Före det att du fick det här sakkunniguppdraget, hade du då haft någon kontakt med någon av de tilltalade i det här målet? Johan Bergsgård, Alexander Ernstberger, David Persson eller Olle Markusson? Thank you. Before you received this assignment, or before you were contacted about receiving the assignment for this case, did you have any contacts with any of the defendants in this case? And these are Mrs. Johan Bergsgård, Alexander Ernstberger, Olle Markusson, and David Persson. Absolutely not. I had never heard of or met any of the above. Absolut inte. Jag har vare sig hört talas om någon av dessa. Jag har aldrig träffat någon av dessa. Hade du haft någon kontakt med någon av följande? Evran Mersin, Mattias Bengtsson, Oak Capital, Gustavia Davegård eller Allra? Tidigare Svensk Fondservice ska jag säga. Did you have any contacts with any of the following individuals or entities? Evram Nashi, Mattias. Hade du haft någon tidigare kontakt med Evram? Bengtsson var Mattias. Det var bara efternamnet tror jag som Mersin var som. Alltså, jag tycker inte om Mersin. Mersin, okej. Mersin, O Capital, Gustavia or Allra, which previously was called SFS, Svensk Fondservice. No. Nej. Ja. Han översatte inte Mattias Bengtsson. Vad sa du? Han översatte inte Mattias. Förlåt, and another name was Mattias Bengtsson. Have you had any contacts with prior contacts with him? No. Nej. Okay. I ditt avsnitt 5 i ditt första utlåtande så har du listat källor som du har granskat. So in section 5 of your first expert opinion you give a list of the sources which you reviewed. Och i ditt skriftliga utlåtande har du på sidan 6 en slags timeline över Oaks arbete. And in your written opinion on page 6 you have a kind of a timeline for which describes Oaks actions. Kan du beskriva vilka källor den här tidslinjen i ditt utlåtande grundar sig på och din metod när det gäller källor? So could you please explain to the court which are the sources which serve as a basis for this timeline and also what kind of method you
employs with respect to the sources? So in terms of the sources, I reviewed case data and files that were provided to me by counsel. I also had interviews with in-person interview with Allra Markinson as well. I then used the following methodology, which is probably more related to a practitioner, and essentially reviewed all of these materials provided and looked for signals that I was familiar with in the practice of arranging and structuring. Yes, I'm pausing for you to translate. Thank you. Ja, när det gäller källor så granskade jag data och underlag som jag fick av ombudet. Jag också genomförde en personlig intervju med Olle Markusson, och när det gäller metoden så var metoden snarare en metod som hade mer praktiska kopplingar, där jag granskade alla material som jag fått för att leta efter signaler som jag var bekant med avseende på arrangerandet eller strukturerandet av produkter. Please go ahead, sir. I then focused on the kind of subject transaction and examined, analyzed, based on my practical experience, the role of Oak and its contribution or role in the transaction. I also compared the transaction to my own experience on very similar transaction in order to better understand the role of Oak, the arranger. In that process, I used a visual aid and kind of drew a transaction timeline that I was very familiar with because it was a similar timeline used in my own practical experience. Och sen så fokuserade jag på föremålstransaktionerna och analyserade Oaks roll utifrån mina praktiska erfarenheter för att se vad Oaks bidrag var i de här transaktionerna. Jag jämförde föremålstransaktioner med mina egna transaktioner som var väldigt, väldigt snarlika föremålstransaktioner. Så jag försökte djupare förstå Oaks, det vill säga arrangörens roll i den här processen, och som stöd så har jag ritat upp den här tidslinjen för transaktionen, och det är något som jag är väldigt välbekant med eftersom det här är en transaktion som är väldigt snarlik, eller en transaktionstidslinje som är väldigt snarlik transaktionstidslinjer som jag har utifrån mitt tidigare praktiska erfarenhet. Kan du beskriva hur det har gått till när du har varit med och arrangerat strukturerade produkter och sätta din egen roll i perspektiv i det sammanhanget? So could you please describe how you went about when you were involved in arranging structured products, and if you could shed a
light, so a perspective on your role in this context? Sure. During my experience, the practice of arranging and structuring a product such as this begins with a client relationship, the investor relationship. That relationship allows the structuring and arranging team to understand carefully what the objective of the investor is. That is done conversations, meetings, emails, as well as in-person discussions that take some time. And the first thing is achieved is by carefully outlining what is the investor's objective. Ja, utifrån mina erfarenheter av att arrangera och strukturera produkter som liknar det här, så är utgångspunkten en relation med kunden, en relation med investeraren. Som den här relationen ger arrangeringsgruppen en möjlighet att förstå vad investerarens mål är, och den här kunskapen uppnår man genom samtal, personliga möten, mejldiskussioner, och det brukar ta en viss tid. Och som första delresultat så har vi en noggrann beskrivning av vad investerarens mål är. Once the objective is clear to the structuring team, the team then begins to look at what is the limitation or ability of the investor, if it is a fund, a pension fund, an insurance company, a sovereign fund, a corporate. What are the rules and limitations that allow this investor to make certain investments or do not allow them to make certain investments? This is done by analyzing very carefully the substance of what the investor is trying to make, but also the form, by analyzing and reading through legal documents governing the investor or their entity. När struktureringsteamet får en uppfattning om målet, så börjar teamet eller gruppen titta på vad är begränsningar, vad finns det för begränsningar och vad finns det för möjligheter för investeraren. Första frågan är vad det är för typ av en investerare. Är det en fond, är det en pensionsfond, är det ett försäkringsbolag, är det en suverän fond, är det ett företag, vad är det för regelverk, vad är det för begränsningar som styr den här fonden, vad får fonden göra för investeringar, vad får investeraren göra för investeringar och vilka typer av investeringar som investeraren inte får göra. Och den här kunskapen får man genom noggrann analys av både materia, det vill säga vad investeraren får och kan, men också genom att analysera formella dokument, olika juridiska dokument, hur beskriver hur investeraren eller investerarens juridiska person styrs. Once those limitations are identified, the next step is to look at available tools in the market, products, options, calls at the time that can be used as the building block to develop what the team calls various scenarios.
meaning they develop scenario A, scenario B, scenario C, that they believe initially, these are draft scenarios, could meet the investor's objectives, and then begin explaining those scenarios by telephone, by meeting with the investor, to get feedback from the investor in order to determine that the team is really heading in the right direction. När de här begränsningarna är identifierade så tar man nästa steg och då försöker man identifiera tillgängliga instrument eller verktyg på marknaden, vad det finns för produkter, optioner och så vidare tillgängliga på marknaden vid tiden som man kan använda som byggstenar som man använder för att utveckla olika scenarier. Så gruppen föreslår flera sådana här scenarios A, B och C som de tror motsvarar investerarens mål. Det här är fortfarande utkast och sen vi tar steget att man förklarar de här olika scenarierna för investeraren på personliga möten, på telefon och så vidare. För att få en återkoppling för investerare för att se om man har på ett riktigt sätt, på att struktureringsgruppen har uppfattat investeringens riktning korrekt. Once the investor gives feedback on the various scenarios, that feedback is very important to the team as it begins to narrow down the structure, and then the structuring team begins the really let's say tough part of the assignment in designing and pricing certain tools that would allow them to build the structured product. The objective being they would need to go back to the client with an indication of the cost for the client to achieve what they are trying to achieve. När man väl har fått återkopplingen från investeraren på olika föreslagna scenarion så börjar gruppen jobba ytterligare på att göra den här strukturen snävare, och det är strukturgruppen som börjar det verkligen utföra svåra tuffa delen av uppgiften genom att konstruera och prissätta vissa instrument eller vissa verktyg för att bygga de här strukturerade produkter och målet är att återkomma till kunden med en produkt och ett pris som ger kunden möjlighet att uppnå det som kunden vill uppnå. Once the client or investor provides additional feedback on the, let's say, more mature structure or draft scenario, the arranging team then begins the work of pricing, meaning contacting banks, issuing banks that have the expertise, experience, track record, but most importantly, relationship with members of the structuring team. This business is a very complicated, sophisticated business that has its own ecosystem, and relationships within that ecosystem are very important.
So telephone calls, meetings, sometimes emails begin in terms of asking issuing banks to price the product. Så när kunden, investeraren, återkommer med en ytterligare då återkoppling om de här lite mer mogna strukturer, lite mer mogna förslagen, så börjar arrangerarteamet arbeta med prissättningen. Man pratar, man kontaktar emitterande banker som har erfarenheter, som har utvecklats bra tidigare, som är kunniga inom ämnet. Men det som är kanske är ännu viktigast är att det är folk som har relationer med medlemmarna i struktureringsgruppen. För det här är en ganska svår bransch, det är en sofistikerad bransch, det finns ett särskilt ekosystem inom den här världen och det finns relationer inuti det här ekosystemet. Så hela det här arbetet genomförs genom telefonsamtal, möten, ibland e-postmeddelanden för att emitterande banker ska kunna prissätta en viss produkt. Once pricing begins to arrive from the various issuers contacted, the team begins to, again, a second level of complexity, begins to analyze what can be done to modify the structure in order to reduce the price. It's part of the work of the team, such as they may add a volatility cap, they may add a participation, they may change the notional, etc., in order to put pressure on the issuing banks to provide better pricing. This process is back and forth. It is done again by phone, by meetings, in the car, in the bar, in the lobby of the hotel, all the above. And this back and forth between the teams, which is why I emphasize the relationship that these team members may have or have with issuing banks, is very important. Once the price is, let's say, close to finalized, again, the structure is shared with the client, who has been kept aware all the time in order to get the client's final feedback. Så när det här första priset, efter att första priset anländer, så börjar man på kommer från de olika banker, från olika emittenter, så börjar gruppen arbeta på nästa nivå. Det är nästa nivå av komplexiteten, är att man analyserar den här strukturen som erbjuds för att försöka minska priset på den här produkten, och det här är en del av gruppens arbete. Man ser om man kan lägga till volatilitetsmål möjligen, om det är ändra strukturen, möjligen förändra det nominella beloppet, och allt det här görs för att sätta press på de emitterande bankerna för att få ett bättre pris. Och det här är en process som pågår fram och tillbaka, och de här diskussionerna sker på alla möjliga sätt. Det är telefon, det är möten, man träffas i bilar, på barer, i hotellobben, och det är hela tiden fram och tillbaka. Och anledningen till att jag nämner detta är för att understryka hur viktigt det är med en relation mellan medlemmarna i den här gruppen och, och företrädare för de emitterande bankerna. Och när priset så att säga
ligger nära det slutgiltiga priset så förmedlas den här strukturen till kunden och kunden har under hela processen varit underrättad om de här aktiviteterna för att få kundens slutgiltiga kommentarer på det som erbjuds. Once the client has reviewed the final pricing, they may still have certain reservations that the arranger will have to listen to and accommodate if they can. Pricing again is discussed with the final issuer that is selected. The issuers are selected not only on price but also on experience, relationship, credibility of the issuing banks. Then the product is finalized, the investor gives their final approval, and the product is issued. Once the product is issued, the arranging team remains close to the investor by continuing to watch over and analyze the product's performance, often on a daily, if not hourly basis, throughout the life of the product in order to be always available to answer any questions or any issues that arise from the investor. Så när kunden har fått det här slutgiltiga prisförslaget så kan kunden fortfarande ha lite olika synpunkter som arrangören måste lyssna på, också som arrangören måste tillgodose om det är något som är möjligt. Man pratar återpris med den banken som blir emittenten till slut. Man väljer motparten som ska emittera produkten, och valet av emittenten sker inte bara på grund av priset utan också på emittentens erfarenhet, på relationen med emittenten, på emittentens rykte. Sen kommer ett slutgiltigt prisförslag. Investeraren ger sitt slutgodkännande och då emitteras produkten. Efter att produkten har emitterats så under hela produktens livscykel så jobbar arrangerarteamet väldigt nära kunden och fortsätter att övervaka produkten på dagligen eller ibland på timbasis för att kunna vara redo och svara på eventuella frågor eller synpunkter från investerarna. Finally, my role during this entire process I described is being in the room at all times, on the conversations, on the structuring side. It's a team effort. So I was there when we began and I was there when it was completed. But in addition to being actively participating in the team, in the arranging and structuring process, I was the liaison, the contact basis with the investor because of my existing relationship with the investor. Så det här är då vad min roll är under hela den här processen, och det är så att jag behöver vara konstant närvarande
hela tiden när det gäller de här samtalen som ska föras och även samtal på strukturerarsidan. För det här är ju någonting som man gör som ett arbetslag. Det här är en gruppansträngning. Så jag befann mig på plats när processen inleddes och jag är även där när processen slutförs. Och sen är det även så att jag är där utöver det här då för att delta i den här processen när det gäller att arrangera och strukturera. Så att jag agerar som en slags kontaktperson med investeraren på grund av att jag redan då har ett befintligt förhållande till investeraren. Du nämnde ditt team. Du har varit på olika ställen, men ungefär hur stort var teamet? So you mentioned your team. So you've been working in different places, but what was the approximate size of this team? The teams were small, so on average 3 to 5 people at most. Usually the teams would comprise a marketing driven person, so somebody who had relationships with the customer, a legal person, somebody who is able to analyze all the documentations and limitations, a quantitative person, somebody who knows how and has the experience of the pricing and valuing of various options. And maybe there was also 1 or 2 support people. Ja, det var ett litet team. I snitt så var det 3 till 5 personer som mest. Och vanligtvis är det så att i det här teamet så ingår det då någon som arbetar med marknadsföring. Den sidan av saker och ting som då har ett förhållande med kunder. Och sen så brukar man ha en jurist eller någon som arbetar med rättsliga aspekter, som analyserar handlingar och tittar på begränsningar. Och sen så brukar man även ha någon som arbetar med det kvantitativa arbetet, det vill säga någon som känner till hur man gör prissättning, någon som har erfarenhet av prissättning och värdering av olika slags optioner. Och sen så kan det även ingå 1 eller 2 personer som har olika stödfunktioner till resten av teamet. Det här mönstret som du beskrev, eller det här steg för steg, känner du igen det i transaktionerna där Oak var arrangör? So the pattern you described here, or the step-by-step process, is that a process that you can recognize in the transactions where Oak acted as arranger? Yes, I can. Ja, det gör jag. En annan fråga på din erfarenhet. Var de transaktioner i strukturerade produkter som du deltog i, var de private placements eller var de riktade till en bredare krets köpare? Another question on your experience. The transactions in structured products that you took part in, were they private placements or were they targeted at a wider circle of investors? They were exclusively private placements. Det var exklusivt private placement. En fråga som jag kanske borde ha ställt lite tidigare. Har du gått igenom ditt sakkunnigutlåtande för ditt vittnesmål och kan du bekräfta slutsatserna eller vill du lägga till eller ändra något? So a question that I maybe should have asked you a little bit sooner than this, but can I ask you if you've reviewed your expert report before your oral testimony? And if you have reviewed your report, is there anything that you would like to change, add, or confirm? Can you confirm that the conclusions you arrive at in your report are correct? Yes, I have reviewed the report and I stand by my conclusion. I have no changes. Ja, jag har gått igenom mitt utlåtande och jag vidhåller mina slutsatser och jag har inga ändringar som jag önskar göra.
I ditt första utlåtande så beskrev du 2 transaktioner som gjordes 2003 och 2004. Och i ditt andra utlåtande har du beskrivit en transaktion från 2010 var det väl? Var du själv delaktig i de här 3 transaktionerna? So in your first report, you've described 2 transactions that occurred in 2003 and 2004. And in your second report, you describe one transaction that I believe took place in 2010. Did you yourself take part in these 3 transactions? Yes, I did. Ja, det gjorde jag. En terminologisk fråga. Du beskriver produkterna som market linked notes. Kan du beskriva vilken typ av produkt det rör sig om och särskilt om produkten hade ett kapitalelement eller inte? So a question on terminology here. You describe these products as being market-linked notes. Could you please describe to us what type of product this would be and specifically if there was a capital component to them or not? So my description really is a term that is used by some people in the industry. A market-linked note is a structured note that is based on underlying market instruments such as equities, fixed income, options, etc. These, the particular notes I was describing effectively are options on the underlying product is options on a large notional amount, and there is no capital element to these notes. Ja, min beskrivning använder sig av en term som en del personer inom branschen använder sig av. När det gäller market linked notes så är det här strukturerade instrument som grundar sig på ett underliggande marknadsinstrument. Det kan vara aktier, det kan vara räntor, det kan vara optioner och så vidare. Och den här specifika pappret som beskrivs här är någonting som effektivt sett då liksom grundar sig på, det är en option på en underliggande produkt där det underliggande är en option på ett nominellt belopp och det ingår inget kapitalelement. Kan du beskriva de här 3 transaktionerna och bakgrunden för att ge lite färg? Vi kan börja med 2003 års transaktion. So can you describe these 3 transactions, please, and provide us some background to elucidate us? We can start with the transaction from 2003. So the transactions, the first transaction was while I was working with Seeds in Geneva. The investor, which was a Middle East family office, wanted to get some exposure on fixed income securities or products because they had other exposure in their portfolio to interest rates and wanted to kind of hedge or rebalance their exposure. The product that was issued was a 3-year product. The issuing bank at the time was Natexis, and it was essentially what I refer to as a market-linked structured note, which had exposure to an underlying basket of fixed income securities. The product had a notional amount of 85 million, but the premium total was, I think, 9.25 million.
that the investor paid. That the investor paid. Should I continue with the second or wait? That's okay. fine. Thank Go ahead. Ja, de här transaktionerna, när det gäller den första transaktionen så var det en transaktion som utfördes under min tid hos SIS i Genève. Och där var det då en investerare som det var ett sån här familjekontor från Mellanöstern och de ville ha exponering mot räntebärande värdepapper eller produkter och därför och det här ville de ha då de sökte det här eftersom de hade exponering i sin portfölj mot räntor och då ville de säkra den här exponeringen eller ombalansera den så att säga. Så den produkten som sedan emitterades var en produkt med 3 års löptid. Den emitterande banken var Natixis och det var då helt enkelt en market-linked structured note så som jag refererar till dem med exponering mot en underliggande korg av räntebärande värdepapper och det nominella beloppet var 85 miljoner men den totala premien var 9,25 miljoner tror jag och det var det som investeraren betalade. Product was a product that was done working with Compagnie de Trésorerie Benjamin de Rothschild, and that product was for an investor that wanted exposure to equities. It was a product that allowed the investor to take a particular view on a basket of equities. And the reason they wanted that is because in their regular portfolio, they had underperformed on their equity portfolio. So they wanted to balance or correct that underperformance and were looking for a way to boost their overall performance. The product was also 3 years, issued by BNP Paribas and had a premium price of approximately $10 million. Och nästa produkt, det var en produkt som gjordes med det här bolaget Compagnie de Trésorerie Benjamin de Rothschild. Och det här var en produkt för en investerare som ville ha exponering mot aktier. Och det här var då en produkt som gjorde det möjligt för investeraren att inta en viss ställning när det gällde en korg av aktier för att i den portföljen som den här investeraren hade så var det så att de hade sett en sämre utveckling. De hade underpresterat när det gäller aktier i den här portföljen, aktiedelen av portföljen och därför ville de rätta till det här eller uppnå balans för det här och sen så ville de också ha en liksom boost i allmänhet för kursutvecklingen och den här produkten hade också en löptid på 3 år. Den emitterades av BNP Paribas och premiepriset var ungefär kring $10 miljoner. The third product was undertaken by myself and my team at the time under Siraj Capital, and the investor had a very unique objective. They had a specific view on a target company, a global
public company in oil and gas, and they wanted to establish exposure, long exposure to that company, specifically, and that sector, oil and gas exploration specifically. They had a view for a large exposure. So we structured a 4-year product, and the maturity was 4 years, and the issuing price was $18 million, and the product essentially designed very, very specifically for that client need. Och den tredje produkten, det här var någonting som jag skötte tillsammans med mitt team på Sirai Capital. Det var en produkt för en investerare som hade en väldigt unik målsättning. De hade ett målbolag i sikte, ett globalt bolag som jobbade med olja och gas, och de ville etablera en lång exponering mot det här företaget och även mot den här branschen, olja och gas och prospektering inom olja och gas. Och därför så var de ute efter en stor exponering. Så då var det så att vi strukturerade en produkt som var på 4 år, löptiden var 4 år. Och emissionspriset var $18 miljoner, och helt enkelt var den här produkten någonting som var särskilt utformad för den här kundens behov. Ja, den sista transaktionen gjordes då genom Sirai Capital som var hemmahörande i Dubai. Kan du bara beskriva kort Dubai som finanscentrum? So this final transaction was done through Sirai Capital based in Dubai. Can you just quickly describe to us Dubai as a finance center? Yes, Dubai Finance Center was established many years ago by the government of Dubai, and it was modeled, designed, and executed based on the British laws. So it follows, I believe, UK common law. It has its own courts, but more importantly, the financial regulator called DFSA was modeled and built by ex-regulators in the UK at the FSA in the UK, following similar laws, and is Dubai DFSA now is one of the main centers, finance centers in the Middle East. Ja, Dubais finanscenter, eller som ett finanscentrum, det etablerades många år sedan av regeringen i Dubai, och det här var någonting som skapades, designades och utfördes grundat på brittisk lagstiftning, och man följer därför Storbritanniens common law-system, och de har sina egna domstolar där. Och sen det som är ännu viktigare är att den finansinspektionen eller den finansiella tillsynsmyndigheten som heter DFSA var någonting som grundades på och byggdes upp av den brittiska finansinspektionen FSA, och därför så följer det samma lagar och regelverk, har det som grund, och nu är det så att Dubai är ett av de huvudsakliga finanscentrumen i Mellanöstern.
Jag ska byta ämne. Pensionsmyndigheten påstår i det här brottmålet att marknadsnivån för ett arrangörsarvode för det arbete som Oak utförde skulle vara max $100,000. Vad anser du om det påståendet? Let me change topics slightly. The Swedish Pensions Agency have claimed in this criminal case that the market level for an arranger's fee for the work done by Oak in this case would have been a maximum of $100,000. Do you care to comment on that? Yes, with all due respect, that is not an amount that any arranger structure anywhere in the world would consider even remotely as acceptable. I have never really heard of such a thing. Ja, med all respekt så måste jag säga att det beloppet är inte något som någon arrangör eller strukturerare i världen skulle anse vara ens i närheten av godtagbart. Jag har aldrig hört talas om något liknande. I de här transaktionerna som du beskriver, var arrangörsarvodet känt för kunden? In these transactions that you describe, was the arranger's fee known to the customer? Yes, at all times. Ja, genom hela processen. Enligt din erfarenhet, vilka är faktorerna som gör att en kund väljer en viss specifik arrangör över andra tänkbara arrangörer? According to your experience, what factor is it that, based on what factor would a customer decide on a specific arranger rather than another arranger? Based on my experience, it begins with the relationship that a customer has with an arranger or a member of the arranger team. That relationship obviously involved trust. So that's number one. Number two, it is the expertise and quality of the arranger's ability to structure the product that the investor has. And number three is in price. And I say this in order, meaning number 1, 2, 3. Ja, utifrån min erfarenhet så börjar allting med den relation som kunden har med arrangören eller en som ingår i teamet av arrangerare. Och så det här förhållandet är ju självklart någonting som inbegriper förtroende, och det här är nummer 1, det är det första. Och sen så är det sakkunnigheten och kvaliteten på arrangeraren och arrangerarens förmåga att strukturera den produkt som investeraren har. Och sen det tredje då är priset, och jag säger dessa i den ordning som de har vikt av, alltså 1, 2, 3. Okej. Hur ofta försökte kunderna i de transaktioner med strukturerade produkter som du deltagit i förhandla arrangörsarvodet? So how often would customers in the transactions with structured products that you took part in, how often would customers try to negotiate the arranger's fee? Rarely, but mainly because the customers are very, very sophisticated, so they understood the market standards. There are some times when, in my experience, a customer feels uncomfortable with a particular fee or a particular structure.
they may ask for negotiations, but rarely. Ja, det är sällan. Det sker sällan, men huvudsakligen är det för att kunden är väldigt sofistikerad och förstår vad det är för standard som gäller på marknaden. Men det finns tillfällen då i min erfarenhet som kanske kunden inte känner sig bekväm med ett visst arvode eller en viss struktur, och då kan det hända att kunden ber om att få förhandla kring detta, men det är någonting som sker sällan. Ja. Har du någon erfarenhet av att en arrangör först strukturerat en produkt varefter kunden försökt kringgå arrangören och göra affär direkt med emittentbanken och utesluta arrangören? Do you have any experience of a transaction in which an arranger first structures a product for a customer, and then the customer tries to circumvent the arranger and go directly to the issuing bank, excluding the arranger from the process? Yes, I have had an experience where a customer requested a particular product structure, and then when they were made aware of potentially who the issuing bank was, they contacted the issuing bank. In that scenario, the issuing bank contacted me immediately, given the relationship with them, and advised me of this, and I terminated discussion with the customer. Ja, det här är en erfarenhet som jag har gjort. Det var ett tillfälle då en kund krävde en viss produktstruktur och sen så fick kunden reda på vilken den potentiella emitterande banken var. Och då vände sig kunden direkt till den emitterande banken, och den emitterande banken i sin tur kontaktade mig på en gång eftersom jag hade det här förhållandet med dem, och underrättade mig om vad som hade hänt, och där så satte jag punkt för mina diskussioner med den här kunden. Och emitterade den här banken produkten till kunden? And did this bank issue this product to this customer? No. Nej. Varför? Why? So the issuing bank, this particular issuing bank and many issuing banks have a very important relationship with the arranger structure. That relationship is about mutual trust and ability to deliver products to the marketplace. If that issuing bank had broken that trust relationship by agreeing to circumvent the arranger truster, two things would have happened. One, they would have been exposed legally in terms of circumvention, but more importantly, two, they would then have almost a blacklist reputation in that small industry with all other arranger and structures. Den emitterande banken, just den här emitterade banken och många andra, de har ju väldigt viktiga relationer med arrangerare och strukturerare, och dessa relationer bygger på ömsesidigt förtroende och en möjlighet att kunna leverera produkter till marknaden. Och om det är så att den emitterande banken gör valet att bryta det här förtroendeförhållandet genom att gå med på att kringgå arrangören, struktureraren i den här
transaktionen, då skulle två saker kunna hända. Eller det är två saker som skulle hända. Den första är att de skulle ju vara rättsligt utsatta på grund av att de hade kringgått strukturerande arrangören i det här fallet. Och den andra saken som skulle ske, som är av än större vikt, är att de skulle bli svartlistade. Så deras rykte inom den här branschen, som är ganska liten, skulle ju bli påverkat, och det skulle påverka det rykte de hade och förhållandena de hade till alla andra arrangerare och strukturerare. Kan du säga namnet på banken i fråga, emittentbanken? Could you tell us the name of this bank in question, the issuing bank? BNP Paribas. Det var BNP Paribas. Är det den enda gången som du har upplevt det här? Is that the only time that you've experienced this? Yes. Ja. Advokat Johansson, när det passar och är lämpligt i frågeställningarna så kan vi fundera på paus då. Ja, jag har inte så rackans mycket kvar faktiskt. Nej, du kanske skulle vilja, om det fungerar, slutföra då innan pausen? Om det inte är någon som behöver... Ja, jag klart jag har lite. Ja. Jag kan ta paus. This was a question with the presiding judge about when it would be suitable to take a break, and the answer from the council is that we could take a break now. Ja, Vi tar en paus. Vi tar 20 minuters paus. So we'll take a break for 20 minutes. Ska vi, ja, och då ska vi informera Ibrahim Adambey också om att när han ringer upp, även om man inte är uppkopplad i salen, så hörs ljudet, kan ljudet höras till övriga som deltar i mötet. Även om rätten inte har kopplat upp. Vi brukar informera om det, för att så att man är medveten om det. So just... Ja, jag har strukit en del frågor i pausen här, så det här kan nog gå ganska fort. I have removed some of my questions during the break, so there are not too many questions left. Hur skulle du beskriva nivån av komplexitet och struktureringsutmaning för Oak i de två varandtransaktionerna? Låg, medium, hög? So, sorry, how would you describe the level of complexity and the challenges concerning the structuring for the two warrant transactions? Would you say it's low, medium, or high? From my experience in reviewing, and then reviewing the data and documents provided to me, my opinion is that the transactions were of high complexity. Utifrån mina erfarenheter och utifrån datan och underlaget som jag granskade, det som jag har fått, så drar jag slutsatsen att transaktionerna var av hög komplexitet. Om du skulle jämföra de två varandtransaktionerna med de 3 transaktioner som du beskrivit i dina utlåtande avseende komplexitet och struktureringsutmaning, vad säger du då? So if you were to compare the transactions in the two warrant transactions and the 3 transactions described in your opinions, how would you compare the complexity and the challenges related to structuring? I'm sorry, can you repeat the question? If you would compare the 2 warrant transactions with the 3 transactions which you describe in your opinions, how do these transactions compare in terms of complexity and challenges? I believe they compare favorably. They are very similar. Jag anser att de är ganska snarlika, så det är en fördelaktig jämförelse. Jag tror jag är klar faktiskt. Thank you. No further questions from the council. Nej. Alexander Hansbergs försvar? Nej, tack. Nej.
Olle Markusson. Primecrime.se. Åklagaren, några frågor? Ja, några enstaka bara. A couple of questions from the prosecution. Först undrar jag, vad var anledningen till att du behövde genomföra omfattande intervjuer med Olle Markusson för ditt sakutlåtande? My first question is, what was the reason for you having to interview in depth Mr. Markusson for your opinions? I was provided the opportunity to interview him at the G&D offices, and the purpose was for me to validate the work I had done, the analysis I had done of the documents provided me already, and to simply confirm the conclusions I had already arrived at. Jag fick en möjlighet att intervjua honom på GDAs kontor och syftet var egentligen att... Kom det in något ljud här? Jag vet inte var det kom ifrån. Var det åklagarna? Jag tror att det kan vara det. Syftet var att validera min analys av de här underlagen och dokumenten som jag har fått och bekräfta egentligen mina slutsatser som jag hade dragit redan innan intervjun. Jag har noterat att du i ditt sakutlåtande har utgått från vissa premisser, som till exempel att det är Oak som har sålt de aktuella värdepapperna till pensionsfonderna. Är det riktigt? Sorry, I've noticed that your legal opinions are based on certain assumptions. One of which is that Oak was the party which sold the instruments in the questions to the pension funds. Is this correct? I'm sorry, I do not understand the question. If you may please repeat. Jag uppfattar inte riktigt frågan. I ditt sakutlåtande så står det angivet att Oak har köpt aktuella värdepapper från bankerna och därefter sålt värdepapperna till pensionsfonderna. Är det riktigt uppfattat? You state in your opinion that Oak has bought the securities in questions from the banks and sold the securities in question to the pension funds. Is this correct? I don't believe I said in my report that Oak purchased securities and resold them. Jag tror inte att det står i mina utlåtanden att Oak köpte värdepapperna och sålde dem vidare. Så byter jag lite till ett annat ämne. Vad är din erfarenhet av det europeiska MIFID-regelverket och dess krav på att agera efter bästa möjliga orderutförande och pris? Let me switch to a different topic. What's your experience of the European MIFID directive and the provisions regarding best execution and price? I'm familiar with the directive and its impact on execution and pricing. I have no direct experience in terms of any analysis or studies I've done on MIFID practice. Jag är bekant med direktivet och med innehållet med avseende på utförande och prissättning. Jag har inga direkta erfarenheter. Jag har inte genomfört någon analys eller någon studie om hur MIFID-direktivet tillämpas i praktiken.
Har du medverkat i eller gjort affärer någon gång med europeiska UCITS-fonder? Were you ever involved or did you ever make any deals with European UCITS funds? Can you repeat? I didn't hear the last part. What type of fund? European UCITS fund, UCITS. Yeah, the answer is yes. One or two of my clients had exposure to European UCITS funds. Ja, 1 till 2 av mina kunder har haft exponering mot europeiska UCITS-fonder. Men har du genomfört en affär med europeiska UCITS-fonder, var frågan. But the question is, have you conducted any transactions with European UCITS funds? Me personally as Ibrahim Mardan Bey, no. Nej, inte jag själv som Ibrahim Mardan Bey. Sen har jag några frågor om de 3 transaktioner som du har angett. Finns det någon möjlighet för mig att granska om de transaktionerna faktiskt har genomförts på det sätt som du har angett? Then I have a couple of questions about the 3 transactions which you have referred to in your opinions. Would it be possible for me personally to review that the transactions you mentioned were executed in the way you described in your opinion? I'm not sure I understand the question, but these were private placement transactions and effectively were carried out by parties in a private placement setting. So these transactions are not listed in the public domain. Jag är inte helt säker på att jag uppfattar frågan, men det här var private placement transaktioner som utfördes av parter i en private placement miljö. Så dessa transaktioner är inte noterade offentligt. Jag noterade till exempel att den första transaktion som du har beskrivit står angivet som en market-linked note with exposure to underlying basket of fixed income securities. So the first transaction is described as a market-linked note with exposure to underlying basket of fixed income securities. Men när du har beskrivit den här för mig och för rätten har du sagt att den saknar kapitalinslag och är i själva verket en option. But when you gave a description of this transaction to the court, you mentioned that this transaction lacks capital elements and you described this transaction as an option. Så jag skulle vilja be dig att beskriva vad en market linked note är för någonting, enligt din uppfattning. So could you please describe what a market linked note is in your view? So a market-linked note is a structure, a note, that allows an investor to choose a basket of equities, for example, and get significant notional exposure to those equities by buying through the issuing bank options on those equities. Therefore, the notional is much, much higher than the premium that the investor would pay. En market-linked note är ett strukturerat värdepapper som ger investeraren en möjlighet att välja från en korg av till exempel aktier, och då får investeraren en ganska stor nominell exponering mot
mot aktierna genom att köpa optioner från investeringsbanken på dessa aktier. Och exponeringen mot det nominella blir mycket högre än premien som betalas av investeraren. Det du beskrev nu, det låter som det som i engelskspråkiga länder brukar beskrivas som en warrant. Kan det vara riktigt? So what you're describing now is something which is usually called a warrant in English-speaking countries. Could that be correct? I'm sorry, I disagree. I live in an English-speaking country. I speak English. It's called, the underlying tool is an option. Sometimes it can be called a warrant, but my track record and history and experience, I refer to it as an option. Jag ber om ursäkt, jag håller inte med. Jag bor i ett engelsktalande land och jag pratar engelska, så det underliggande verktyget är en option. Ibland så kan den kallas för en warrant, men utifrån mina erfarenheter och utifrån min bakgrund så kallar jag för en option. Så att det du säger är en market linked note, är det samma sak som de i målet aktuella warranterna? So what you're calling a market linked note, is that the same thing as the warrants which are subject to this case? Yes. Ja. Då skulle jag vilja be dig beskriva skillnaden mellan en market linked note och en warrant. Could you please describe the difference between a market linked note and a warrant? So a market linked note is a structure that a bank issues that contains embedded in it options against or options towards an underlying basket of of equities. A warrant, in my experience, is an instrument often issued by either a bank or a company that provides the receiver of that instrument the right to benefit for a certain price from the performance of that underlying company, equity, or instrument. Market linked note är en struktur som emitteras av en bank och innehåller en inbyggda optioner på en underliggande korg av aktier. Utifrån min erfarenhet så är en warrant en instrument som emitteras av en bank eller ett företag som ger mottagaren rätten att dra fördelen för ett visst pris från utvecklingen av underliggande aktien eller det underliggande instrumentet. Det du beskrev för oss nu, det var två precis likadana saker. Kan det vara korrekt? What you describe for us now are two things which are very similar. Could that be, or exactly the same? Could that be correct? Yes, a stock warrant is similar to a stock option because it provides the holder the right to either buy or sell a share at a certain price. En aktievarant är väldigt lika en
option eftersom det ger innehavaren rätten att köpa eller sälja aktien för ett visst pris. Nu har vi inte pratat om stock warrants, utan frågan till dig var om det du beskrev om market linked note och warrant. De två beskrivningarna uppfattade jag som identiska. My question wasn't about stock warrants. My question is about your description of the market linked notes and the warrants. And in my opinion, your descriptions were identical. I'm sorry, is that a question? Är det en fråga? Just det, var det en fråga åklagaren eller var det åklagaren? Det svar du gav mig var skillnaden mellan en stock option och en warrant. Min fråga till dig var skillnaden mellan en market linked note och en warrant. The answer you gave to me was the difference between a stock option and a warrant. But my question to you was about the difference between a market linked note and a warrant. I'm sorry again. Are you repeating the question? I apologize, I don't understand. Jag ber om ursäkt, jag uppfattar inte riktigt. Upprepar du, ställer du samma fråga igen? Åklagaren får formulera en fråga då, så att det blir tydligt. The presiding judge asks the prosecutor to ask a question to make it clear. Nej tack, jag går vidare istället till nästa fråga. The prosecution moves on to the next question. Jag har förstått det som att transaktion 3 du beskrev genomfördes av ett företag som heter Sirai Capital Limited. The transaction number 3, which was described by you, was something conducted by a company called Sirai Capital Limited. Är det ett företag som du har varit delägare i och varit styrelse i? Were you a partner in this company or were you a member of the board of this company? I was a member of the board. Jag satt i styrelsen. Var det under perioden 2005 till 2011? Was that between 2005 and 2011? I believe it was 2006, and the company was wound down, I believe, in late 2011. Jag tror att det var mellan 2006 och sen så likviderades bolaget sent under 2011. Berodde det på att bolaget fick sina tillstånd att bedriva värdepappersrörelse återkallade av tillsynsmyndigheten? Was this caused by the fact that the company's permits to deal in securities were revoked by the regulator? This, what do you mean this? Was what caused by the permit being revoked? Vad var det som orsakades av att tillstånden drogs in? Var konkursen i bolaget en följd av att bolagets tillstånd att bedriva värdepappersrörelse återkallades av tillsynsmyndigheten i Dubai? Was the bankruptcy of the company a consequence of the permits to the company to trade in securities being revoked by the regulator in Dubai? No. First of all, the company did not have a permit to trade in securities. It had what I believe at the time was an arranging and structuring permit. Secondly, the shareholders of the company, after the financial crisis, decided to withhold further capital investment in the company, upon which the regulator decided to withdraw its license, and then the company was wound down and all creditors paid. Nej, alltså för det första så hade inte bolaget ett tillstånd att handla ut med värdepapper, utan bolaget hade ett tillstånd att agera som arrangerare, strukturerare.
För det andra, efter finanskrisen så bestämde sig bolagets aktieägare att inte tillskjuta mera kapital i bolaget, och det här innebär, och som resultat av detta drog tillsynsmyndigheten in licensen och bolaget likviderades, men alla kreditorer fick betalt. Tack, då har jag inga fler frågor till dig. Thank you. No further questions from the prosecution. Ja, Pensionsmyndigheten har några frågor. Varsågoda. Ja, tack. Questions from the SBA, Swedish Pensions Authority. Hej. Du säger att du har arbetat som rådgivare åt Bank SYSS och kompani Benjamin de Rothschild i cirka 2 års tid. Vilket företag arbetade du på under den här tiden? You said that you were working as an advisor for Bank SYSS and for the company Benjamin de Rothschild for about 2 years. Which company were you working for during this time? I had relationships with both Bank SYSS and the Edmond Rothschild Group. I'm not sure I am answering your question. That yes, I had working relationships with both Bank SYSS and Bank Edmond Rothschild. Jag hade en arbetsrelation både med Bank SYSS och med Edmond de Rothschild-koncernen. Jag vet inte om det är svar på en fråga, men jag hade en arbetsrelation med båda. Om jag förtydligar, vad hette det företag där du var anställd under den här tiden? Let me clarify my question. What was the name of the company by which you were employed at the time? My relationship with these companies was not employment. It was under a consulting or advisory agreement with both these companies. Min relation med de här bolagen var inte som anställd, utan jag hade ett konsult- eller rådgivningsavtal med båda av dessa företag. Och då jobbade du, som jag förstår det, med att sätta upp en strategi för kontakter med nya klienten från Mellanöstern. Är det rätt? And if I understood you correctly, you were working on developing a new strategy to attract new clients from the Middle East. Is that correct? Part of my function was to develop strategies that are based on products that could or might appeal to investors in the Middle East. So my goal at the time required that in order to develop that strategy, I had to develop a very deep understanding and practical understanding of the arranging and structuring process. En del av mitt uppdrag då var att utveckla strategier för produkter som kunde uppfattas som attraktiva för investerare från Mellanöstern. Men mitt mål då krävde, just för att jag skulle kunna utveckla de här strategierna, att jag kunde utveckla en djup förståelse och djupgående praktiska kunskaper om struktureringsprocessen. Du sa Mellanöstern. Är det några särskilda förutsättningar för den marknaden? Är det några annorlunda typer av investerare? Eller är det annorlunda typer av produkter som tilltalar den marknaden? You said
you said the Middle East. Is there anything specific about this market? Are there any particular investors? Are there any particular products which appeal to the investors from this market? So the market is very large. The Middle East investment market is very large. The investors that I had planned to target were institutions that were very sophisticated but did not have access to the type of structured products that were available at the time, both with Bank Seats and Bank Russia. Mellanösternmarknaden var och är jättestor, men investerare som jag planerade att fokusera mig på var institutioner som var väldigt sofistikerade men som saknade tillgång till strukturerade produkter som fanns både på Bank Sys och på Bank Roppe. Jag tänker att vi kan gå till transaktion C, den som är i ditt andra utlåtande. So let's have a look at transaction C, which is found in your second opinion. Jag ser här att det här är en investerare från Saudiarabien. Är det korrekt? What I can see here is that the investor is from Saudi Arabia. Is that correct? Yes, the investor is from Riyadh, Saudi Arabia. Ja, från Riyadh, Saudiarabien. Håller du med mig om att i Saudiarabien gäller sharia? Would you agree with the following, that the Sharia laws are applicable in Saudi Arabia? No. The statement is very broad. Hello? Yeah. Hello? Yes. Can you hear us? Oh. Nej. Jag höll länge nu. Vi ska se om man kan... Nej, det var ett väldigt brett påstående han säger. Mm. I'm sorry, I'm back. Can you hear me? Vi hör och ser. Yes, we can hear and see you. So I'm not sure where I was cut off. So the statement that Sharia law is applicable in Saudi Arabia is very broad. Sharia law applies to inheritance, marriage, property, and finance. I'm not sure what if that's a question. Ja, jag vet inte exakt var länken bröts av, men det som jag sa är att det här uttalandet som gjordes om att det är sharia-lag som tillämpas i Saudiarabien, det är väldigt brett. Alltså sharia-lagar tillämpas vad gäller arv, giftermål, egendom och finans. Jag vet inte exakt vad frågan är, vad det är för fråga som ställs. Då förtydligar jag helt enkelt. Håller du med mig om jag säger att som utgångspunkt så ska investeringar som görs av saudiska medborgare och företag typiskt sett vara förenliga med sharia? Okay, so just to clarify, I will rephrase my question. Would you agree with me that as a point of departure, investments made by Saudi Arabian citizens and companies should typically be in line with the Sharia laws? No. I've spent a big time of my career working in those markets. Most of the large and sophisticated Saudi Arabian
investors invest in both conventional, meaning non-Sharia, as well as Sharia-related investment products? Primecrime.se. Nej, jag har ägnat en stor del av min karriär att arbeta mot de här marknaderna, och de flesta stora sofistikerade saudiarabiska investerare investerar både i konventionella produkter som alltså inte faller under sharia-lagar och även i sharia-relaterade investeringsprodukter. Skulle du säga att en vanlig europeisk obligation eller skuldförbindelse med till exempel en räntekomponent skulle vara förenligt med sharia? So would you say that a normal European bond or debt instrument with an interest component would be consistent with Sharia laws? No, that is not what I'm saying. An investor that is interested in or investment. Sorry, Mr. Madambe, sorry, there was some disruption, so we didn't quite hear you. An investor that is interested in? So a Saudi Arabian, I will repeat. Thank you. A Saudi Arabian investor that can be interested in a product, a bond that is structured according to Sharia finance laws, but a Saudi Arabian investor can be equally interested in a European product that is standard and issued by any type of company or bond paying interest. Nej, det är inte det som jag säger, utan det jag säger är att en saudiarabisk investerare skulle kunna vara intresserad av en produkt eller en obligation som struktureras i enlighet med sharia-lagarna om finansverksamhet, men en saudiarabisk investerare kan i lika stor utsträckning vara intresserad av en europeisk produkt som är strukturerad som en standardprodukt på den marknaden och som emitteras av ett bolag som en obligation som betalar ränta. Nu pratar du om två typer av olika produkter. Är det någon skillnad i struktureringen av den här då med sharia-kompatibla produkten och en vanlig produkt som du nämnde? So now you're talking about two different types of products. So is there any difference in the structuring process of the Sharia compatible product and this other kind of regular product that you mentioned? So structuring a Sharia compliant investment product is different than structuring a conventional, meaning non-Sharia compliant investment product. Primarily the differences are related to what the underlying assets are, meaning under Sharia compliant products, there are certain assets that are prohibited, such as alcohol, defense, etc. Secondly, a Sharia compliant product cannot charge interest, but can charge participation or return or profit instead of charging interest. So structuring those standard bonds, if an investor wanted a Sharia compliant product, it has to have a different type of structure.
Ja, strukturering av investeringsprodukter som utförs i enlighet med sharia-lagar, den struktureringsprocessen skiljer sig från struktureringen av konventionella typer av produkter som då inte är i enlighet med sharia-lagar. Och den huvudsakliga skillnaden hänför sig till vad är det underliggande i denna produkt. För att kunna vara utförd i enlighet med sharia-lagar så är det vissa tillgångsslag som är förbjudna, och det är då alkohol, försvarsutrustning och så vidare. Och för andra så är det så att i en finansiell produkt som utförs i enlighet med sharia så tar man ju inte någon ränta, men istället så kan betalning ske via deltagande eller avkastning på vinst istället för ränta. Så det är därför som att om det är så att en investerare vill ha en produkt som är i enlighet med sharia-lagar så är det en annan typ av struktureringsprocess som krävs. Och hur fungerar det då? Måste man sätta upp någon särskild trustee, special purpose vehicle? Vad krävs när man strukturerar den här sista produkten som du talade om? So how does that work? Do you need to put a trustee in place or set up a special purpose vehicle of some kind? What is it that is required for the structuring process of this type of product? You mean the Sharia type of product? Yes. Du menar sharia-produkten? Ja. Yes. Sorry. Yes, there are requirements to set up issuing SPV, special purpose vehicles. There is a requirement for a trustee, and also there is a requirement for a Sharia board of advisors to review and issue an opinion that the structure is Sharia compliant. Ja, det finns krav att se till att man har en special purpose vehicle som agerar emittent. Och sen så är det också krav för att man ska sätta en trustee på plats. Och sen så krävs det även att man har en rådgivande nämnd av sharia-personer som då granskar det som läggs fram och ger sin åsikt på det att strukturen faktiskt är utförd i enlighet med sharia. Har jag också förstått det rätt när en sån här produkt, nu kallar jag det sukuk för det är det jag tror att det heter. Har jag rätt när jag säger att det antingen bygger på eller baseras på ägande? Och de engelska termerna skulle då vara asset-backed eller asset-based. Have I also understood it correctly that when it comes to this kind of product that I will continue to refer to as a sukuk, because I believe that that is the correct term used for this, that it is something that is asset-backed or asset-based as a product? So a sukuk is one type out of many, more than 20 types of Sharia compliant investment products. A sukuk is effectively a bond similar to a European bond, an American bond, an Asian bond, except a sukuk is compliant with Sharia regulations, which I mentioned before. It has to be an approved underlying product. There can be no interest, etc. A sukuk can be asset-based or asset-backed. En sukuk är en typ av flera typer av produkter. Det finns fler än 20 olika
slags produkter som är investeringsprodukter som sker i efterlevnad av sharia. Och en sukuk är då helt enkelt en obligation liknande europeiska, amerikanska eller asiatiska obligationer, men en sukuk då är en produkt som efterlever sharia-reglerna, och det här är det som jag nämnde tidigare, att det underliggande måste vara godkänt och tillåtet, och man tar inte ut någon ränta och så vidare. Och en sukuk kan vara tillgångsbaserad eller eller backad av tillgång. Jag glömde vad det heter på svenska. Asset backed or asset based. Jag har fått uppfattningen att du har jobbat väldigt mycket med sådana här sukuker och sharia-kompatibla produkter. Är det korrekt? I've been given to understand that you've done quite extensive work with sukuks and Sharia-compliant investment products. Is that correct? Yes, it is. Ja, det stämmer. Den här produkten i punkten C, är den Sharia-kompatibel? Sukuk eller på annat sätt? The product in transaction C, is that Sharia compatible, compliant, a sukuk or some other kind of product? Transaction C is not Sharia compliant. Transaktion C är inte Sharia-kompatibel. Vad i transaktionen är det som gör den inte Sharia-kompatibel? What about this transaction means that it is not Sharia compliant? This transaction was designed for a particular investor. That investor had no interest in investing in Sharia compliant product and wanted a international standard product, which is what we arranged and structured. So are you asking specifically what would not have been considered Sharia compliant in transaction C? Transaktion C utformades för en viss investerare som inte var intresserad av att investera i en Sharia-kompatibel produkt utan ville ha en standardprodukt, en internationell standardprodukt, och det är också den typen av produkt som vi arrangerade och strukturerade för den investeraren. Men är din frågar du specifikt vad i transaktion C som inte skulle ha varit kompatibelt med Sharia? Ja. Yes, that is my question. So under Sharia Sharia finance law, sorry, Sharia the use of sorry, I didn't quite catch it. What did you say? Under Sharia finance law? Yes. Yeah, thank you. The use of options is not allowed. Så i enlighet med finanslagar som är kompatibla med Sharia så tillåts inte användandet av optioner. Ja, om vi går till transaktion A i ditt första utlåtande. So if we look at transaction A in your first opinion. Är det en Sharia-kompatibel produkt eller en sukuk? Is that a Sharia compliant product or a sukuk? No. Nej. Och transaktion B, är det en Sharia-kompatibel produkt eller en sukuk? And what about transaction B? Is that a Sharia compliant product or a sukuk? No. Nej. Då ska vi se här. Om vi går tillbaka till
struktur C, alltså produkt nummer C. So if we go back to product C, structure C. Så fanns här en strukturering och arrangörsavgift av 8,3 miljoner dollar. Är det korrekt? The structuring arranging fee was 8.3 million US dollars. Is that correct? I'm sorry, transaction C? Förlåt, var det transaktion C? Ja. Yes. Yes, it was 8.3 million dollars. Ja, det var på 8,3 miljoner dollar. Tillföll den avgiften till Capital i sin helhet? Did that fee go to Siraj Capital in its entirety? Yes. Ja. Hade Siraj Capital några kostnader i samband med transaktionen som skulle täckas? Och vad var det för kostnader? Did Siraj Capital have any costs in connection to this transaction that had to be covered? And in that case, what kind of costs were there? Well, a transaction like this usually takes 4 to 6 months. It requires a team of 4 or 5 people. It requires outside advisors such as lawyers. It requires significant travel to meet with issuers, negotiate with issuers. So it requires regulatory oversight. So the answer is yes, there was significant cost. Ja, med transaktioner så som denna så är det oftast en transaktion som tar 4 till 6 månader att ordna. Det krävs att man har ett team om 4 till 5 personer och sen tar man även in extern rådgivning, till exempel från jurister, och så krävs det även att man reser i stor utsträckning för att träffa emittenter, förhandla med emittenter, och sen så behöver man också tillgodose att det finns regelefterlevnad och tillsynsmyndigheten. Så att ja, som svar på din fråga så finns det avsevärda kostnader knutna till det här. Har du någon uppfattning om hur stora kostnaderna var? Do you have an understanding of the size of these costs? I do. Is that a question? Yes, I understand these costs. Ja, det gör jag. Det är en fråga. Ja, jag har en förståelse kring de här kostnaderna. Hur stora var kostnaderna? And what was the magnitude of these costs? In the millions. This was 12 years ago or 11 years ago, but they were significant costs. Alltså det handlar om miljoner. Det här var 11 eller 12 år sedan, men det är avsevärda kostnader. Var det lika mycket kostnader som 8,3 miljoner dollar? Did the costs amount to 8.3 million dollars? The arranger structuring fee was $8.3 million, which usually contains a level of profit or margin. So the costs, underlying cost of arranging and structuring the transaction would have been slightly less. I do not recall the exact numbers. Ja, alltså arrangerar och strukturerar avgiften var 8,3 miljoner dollar, och det är vanligtvis så att den här avgiften även inbegriper då vinst eller en marginal. Så det här innebär då att de underliggande kostnaderna för att arrangera och strukturera transaktionen skulle ha varit aningen lägre, men jag minns inte den exakta siffran. Vi har flera sakkunniga i målet här som har uttalat sig om de produkterna som vi har tittat på i målet. Och flera av dem har sagt
att det här inte var en struktur som var unik på den nordiska marknaden vid tidpunkten, det vill säga vid 2012. Delar du den uppfattningen? So we've had several experts who've given evidence on these products in this case, and several of the experts who have given evidence have said that this was not a unique structure for the Nordic market at this time in 2012. Would you agree with that? So, please repeat the question. Snälla upprepa frågan. Ja. Andra sakkunniga i målet har sagt att strukturen på transaktionerna i målet inte var unika på den nordiska marknaden 2012. Och då blev frågan, har Madame Bey någon möjlighet att uttala sig om hon delar den uppfattningen eller inte? So other experts in this case have said that the structure of these transactions was not unique for the Nordic market in 2012. So the question for you, Mr. Madame Bey, is if you can say anything about whether or not you would agree with that. I would not agree to that because of the following. I understand the Nordic market geographically are different, but the market for structured product is global. It's relatively standard, and there are very little differences in these sophisticated structured products between the Nordic market and the London market or the Asian market, according to my experience. Secondly, I believe the product in question was quite a unique, and unique meaning it was required to meet the investors' objectives. So it had to be unique. It was not possible to meet the investor's objective by buying a product from off the shelf. I don't know how to explain, but hopefully you can. Nej, jag håller inte med om det, och anledningen till att jag inte håller med är att som jag har förstått det så finns det geografiska skillnader vad gäller den nordiska marknaden, men när det gäller marknaden för strukturerade produkter så är den global, den är relativt standardiserad och det är bara smärre skillnader när det gäller sofistikerade strukturerade produkter mellan marknaden i Norden, London, Asien. Det är min erfarenhet av det här. Och för det andra så är det så att jag tror att de här produkterna i fråga här är rätt så unika. Unika i den bemärkelsen att det krävdes att de skulle stämma överens med målsättningen som investeraren hade, och därför så krävdes det att de var unika, för annars så skulle det inte vara möjligt att tillgodose investerarens mål genom att erbjuda till exempel en off-the-shelf-produkt. Jag vet inte hur jag ska förklara det, jag hoppas att det här räcker. En följdfråga. Du sa att du inte hade gjort affärer med någon UCITS-fond. Har du jobbat på en arrangör, en bank eller en investmentbank inom Europeiska unionen? So a follow-up question. You said that you had not had any trade with UCITS funds. Have you worked for an arranger or a bank or an investment bank inside of the European Union? If Switzerland is not inside the European Union, no, I have not. Om det inte står att Schweiz ingår i EU så har jag inte det. Sen sa du att du hade jobbat på investmentbank eller med investmentbanking. Jag blev lite osäker, så jag vill fråga, har du jobbat på någon
emittentbank såsom BNP Paribas, Goldman Sachs eller liknande? So, and then you said that you worked for an investment bank or worked with an investment bank, but I'm not quite sure if I understood it correctly what you said. So let me ask if you've ever worked with an issuing bank such as BNP Paribas or Goldman Sachs. No, I have not. Nej, det har jag inte. If I may correct a previous statement, I did work for an arranger structuring bank, not an issuing bank, in the UK under FCA regulation. Om jag bara får lägga till och rätta tidigare uttalande som gjorts, så är det så att jag har arbetat med en bank som hade verksamhet med att arrangera och strukturera, inte en emitterande bank. Och den här banken då som arrangerade och strukturerade, det var i Storbritannien och den stod under brittiska finansinspektionens tillsyn. Du berättade innan om att en kund försökte kringgå dig och gå direkt till BNP Paribas som emittentbank. Och att BNP Paribas inte ville emittera produkten då. Vet du om kunden köpte produkten slutligt av någon annan emittentbank? You said before that on one occasion a client had tried to circumvent you by approaching BNP Paribas as an issuing bank directly, and that BNP Paribas did not want to issue the product in this case. Do you know if that customer in the end was able to do the transaction through another issuing bank? I terminated my relationship with that customer at the time, so I do not know what, if anything, they did after that. Jag avslutade mitt förhållande med den kunden vid den tidpunkten, så jag vet inte vad de företog sig efter detta. Har du någon uppfattning om vad det är för skillnad på den strukturering som görs på emittentbankerna kontra den strukturering som du pratar om som görs på arrangörer? Do you know what the difference is between the structuring work done at an issuing bank compared to the structuring you've spoken of that is done by arrangers? So the function is different. An issuing bank takes on a different set of liabilities, because the note the issuing bank issues is backed by the balance sheet of that bank. Therefore, the structuring within the issuing bank is focused on compliance and ensuring that the structure complies with regulatory laws, particularly after the financial crisis and the Lehman breakdown. All of these banks had to focus intensely on compliance. The second is pricing. They then have to understand their exposure to the underlying options that may be in that structure. So they are focused more about the risk they are taking. The arranger and structurer, on the other hand, is focused more on its client, the investor. What are its objectives? What are its and how they will be able to deliver a product that meets those objectives to that investor. Ja, alltså funktionen
skiljer sig åt. När det är så, när det gäller fallet med en emitterande bank så har den banken en annan uppsättning av ansvar som de måste förhålla sig till. Och det är så att den emitterande banken den emitterar ju papper som sedan ska backas upp av balansräkningen hos den banken. Så när banken strukturerar produkter så ligger det mycket fokus på regelefterlevnad och försäkra sig om att strukturen är kompatibel med regelverk inom det här området. Och det här är någonting som i synnerhet har varit fallet efter finanskrisen och kollapsen av Lehman Brothers. Att alla banker då har väldigt stor fokus på regelefterlevnad. För det andra så finns det en skillnad vad gäller prissättning där det finns ett behov av att förstå exponeringen till den underliggande optionen som då kanske ingår i strukturen. Så när det gäller emitterande banker och hur de strukturerar så ligger fokus mer på den risken som banken bär. När det gäller struktureringsprocessen som utförs av arrangerare och strukturerare då ligger deras fokus mer på kundsidan. De fokuserar mer på investerarens behov, mål, gränser som de har att röra sig inom så att de ska kunna, och det är på så sätt genom att få en uppfattning om de här sakerna som de sedan då kan leverera en produkt som överensstämmer med målen och önskemålen hos investeraren. Jag tyckte du sa tidigare när du beskrev vad en arrangör gör att man kontaktade flera investmentbanker för att få priser på strukturer. Varför kontaktade du flera investmentbanker för att få priser? I thought I heard you say before that when it comes to what an arranger does is that an arranger would contact several different investment banks to get pricing on a product. Why is it that an arranger would contact several different investment banks to get pricing on a product? So what I said is the arranger would contact several issuing banks, not investment banks. There is a difference. So why? Because in order to provide the best pricing for their client, meaning the investor, the arranger has to see, okay, what is available in the market and what do various issuing banks price the products that I am looking for. And there is a negotiation back and forth with those issuing banks. Ja, det jag sa var att arrangeraren skulle kontakta flertalet emitterande banker, inte investmentbanker. Det är en skillnad där. Så anledningen till varför man då som arrangerare tar kontakt med flera emitterande banker är att för man vill kunna tillhandahålla den bästa prissättningen för kunden som då är investeraren. Och arrangeraren behöver bilda sig en uppfattning kring vad finns det som är tillgängligt på marknaden, vilket pris erbjuds av flera olika emitterande banker för den här produkten. Och så leder det här då till en förhandlingsprocess fram och tillbaka med den emitterande banken. Tack. Jag tänkte bara höra, du sa att det var skillnad mellan issuing bank och investment bank. Vad är skillnaden enligt din uppfattning? Thank you. You mentioned that there was a difference between an issuing bank and an investment bank. What's the difference between these two, in your opinion? An issuing bank is a bank that has a significant balance sheet and is able to issue structured notes against that balance sheet. An investment bank can have a balance sheet, but doesn't always have a balance sheet. Meaning an investment bank
is usually an arranger, a structurer that doesn't issue a structured note. There are examples where an investment bank is also an issuing bank, but the two parts within the bank have to be under post-Lehman, MiFID, and new laws have to be clearly separated. An example of such a bank that is both an investment bank and an issuing bank is Goldman Sachs. En emitterande bank är en bank med en avsevärd balansräkning som kan emittera strukturerade värdepapper mot den här balansräkningen. En investeringsbank kan ha en balansräkning, men så är inte alltid fallet, och investeringsbanker agerar ofta som arrangerare, strukturerare utan att imitera strukturerade värdepapper. När det finns dock exempel då en emitterande bank kan vara samma sak som en investeringsbank, men de här två olika delar inom banken måste vara tydligt särskilda efter, nu under tiden efter Lehman och på grund av MiFID-direktivet och på grund av ny lagstiftning. Och ett exempel på en sån här bank som är både en investmentbank och en emitterande bank är Goldman Sachs. Du har i ditt utlåtande angett att Oak var en arrangör av transaktioner med värdepapper på den svenska marknaden. Vet du vilka andra företag som på den svenska marknaden 2012 hade kunnat tillhandahålla de tjänster som Oak gjorde? In your legal opinion, you stated that Oak was an arranger of securities on the Swedish market. Do you know which other companies could have provided the same services as Oak in 2012 on the Swedish market? Thank you. I want to clarify. My opinion was not a legal opinion. I'm not a lawyer. My opinion was as an expert testimony. But there are many companies that or arranger structures throughout Europe and the US. By many, I mean not all are specialized in certain complexities of products. But yes, I believe there would have been other companies that could have arranged and structured this product. Jag vill bara förtydliga att det här är ingen juridisk utlåtande, utan det här är ett sakkunnig utlåtande. Det är min egenskap som sakkunnig. Men i vilket fall som helst så fanns det flera företag som agerade som arrangerare, strukturerare både i Europa och i USA, och många, inte nödvändigtvis alla, kunde erbjuda produkter, kanske med undantag för även vissa komplicerade produkter. Så med det så menar jag att det måste ha funnits ett flertal företag som kunde ha agerat, förutom Oak, som kunde ha agerat som arrangerare och strukturerare av den här produkten. Då förstår jag som att du vet inte exakt vilka företag det här var. But you don't know specifically which companies these were, is that correct? No, not in Sweden. I don't. I know companies in London, in the US, but not in Sweden. Nej, inte i Sverige, utan jag känner till företag i London och i USA. Mm. Då ska vi se. Vet du om Oak före de här aktuella transaktionerna hade gjort några affärer av den storleken som är aktuell i målet? Do you know whether Oak, before these transactions took place, do you know whether Oak conducted any transactions
of the same size as the subject transactions? I do not know. Nej, det vet jag. Nu ska vi se. Du nämner i ditt utlåtande att Oak hjälpte till med avslutet som gav en vinst till fonderna. Är det korrekt? You mentioned in your Prime.se. reports that Oak helped with the settlement with provided funds with a profit. Is that correct? Could you please repeat the question? Kan du vänligen upprepa frågan? Jag tror att det kanske blev en lite olika översättningar här. Men det jag menar är att man hjälpte till med när man sålde warranterna. There must have been a translation issue, but what I meant is that Oak assisted when the warrants were sold. Från fonderna. From the funds. I apologize. I need you to please repeat the question from the beginning. Förlåt, kan du ta om frågan från scratch? I punkten 25 i ditt utlåtande så nämner du 25 att Oak hjälpte till med exit, kan vi kalla det då. So in paragraph 25 of your opinion, you say that Oak assisted with the exit. Och frågan. Yes. Ja. Är det din uppfattning att Oaks ersättning omfattade även detta arbete? Is it your opinion that Oak's remuneration even included this work? The work of the arranger is comprehensive from the beginning of the discussion with the client until and all the way through the client selling the underlying product and recovering whatever gains they have made. It is in my experience that Oak carried out all elements of that, let's say, life cycle of the investment and was remunerated according to market standard. Arrangörers arbete är allomfattande. Den innehåller alla steg från den initiala diskussionen med kunden hela vägen tills kunden säljer den underliggande produkten och får ta del av den eventuella vinsten. Så produktens hela livslängd. Så min erfarenhet att Oak utförde alla element under produktens livslängd och fick ersättning i enlighet med standarden på marknaden. Jag tror att vi kanske pratade lite förbi varandra. Min fråga var om avgiften om $23,6 miljoner till Oak även omfattade Oaks arbete med att hjälpa fonderna vid exit i produkten. So maybe we were talking about slightly different things. My question is that whether Oak's fee of $23.6 million also involved the fee for Oak's assistance to exit from the product. From my experience, there is no delineation for which part of the fee is paid for which part of the structuring process. It really is an all-encompassing fee paid to a process with many different little and not so little parts. I hope that answers your question. Utifrån min erfarenhet så finns det inte direkt några avgränsningar med på vilka del av avgiften som betalar för vad i struktureringsprocessen. Utan det här är en
klumpavgift som betalar för hela processen med alla de små och inte så små beståndsdelar i processen. Och jag hoppas att det är svaret på den frågan. Okej, så då uppfattar jag dig som att det du skriver här, att Oak assisterade vid exit, den tjänsten täcks av den avgift om $23,6 miljoner som fonderna betalade. So would it be correctly understood that what you say in paragraph 25, that Oak assisted with the exit and these services were included in the fee of 23.6 million which were paid by the funds? Yes, I believe that in this transaction, over 6 or 7 months, part of Oak's service was to also assist in the exit. Therefore, when Oak was paid its remuneration, it included that part of its service. Ja, min uppfattning är att den här transaktionen som tog 6-7 månader var en del av Oaks tjänster var att hjälpa till med exiten, så ersättningen till Oak inkluderade även den tjänsten. Visste du att Oak tog betalt separat vid exit genom att köpa in värdepapperna till ett pris från fonderna och sälja dem dyrare till emittentbankerna? Did you know that Oak charged extra for exit by buying the securities at a price from the funds and selling the securities at a higher price to the issuing banks? My review of the documentation I was provided was quite comprehensive, and Oak, as the arranger structurer, I believe did the structuring work in accordance to market standards, including assisting on the exit. There are times that arrangers also are remunerated a standard exit fee when selling or assisting the sale of a security. But when I looked at the overall remuneration of Oak, I found it to be market standard. Jag granskade dokumentationen som jag fick ganska omgående, och Oak som agerade som arrangör gjorde det i mitt tycke i enlighet med marknadsstandarden, och Oak också hjälpte till med exiten. Det finns tillfällen då, så vitt jag vet, att arrangören får ersättning med att för att göra exit, alltså för att sälja eller för att hjälpa till med exit, och för det så får man ersättning. Men som sagt, jag granskade hela ersättningen till Oak, och enligt mig var hela ersättningen till Oak i enlighet med marknadsstandarden. Jag tror att vi får gå vidare. På sidan 8 i ditt första utlåtande, punkten 28, punkten E, så skriver du att resultatet räknas. Om investeringen inte hade gått med vinst, innebär ditt resonemang då att avgiften är för hög? In paragraph 28 in your first opinion in subsection E, you say that results matter. So if the investment would not have generated any profit, does this line of reasoning mean that the fee was too high? No, that was not
the purpose or meaning of that statement. I was in this statement. What I was trying to do is anybody reviewing a transaction like I was asked to do must also understand the results of the transaction. I was merely commenting that it appeared that the result of the transaction, which was very positive, was based on, in my opinion, the work and the quality of the work and diligence of the work that Oak did in achieving that result on behalf of its client. Nej, det här var inte syftet och inte meningen med den här punkten, utan det jag försöker säga med den här underpunkten att alla som granskar en sån transaktion som jag gjorde måste förstå att det finns, måste förstå vikten av resultaten av transaktionen. Och kommentaren här är att det verkar att resultatet som var väldigt positivt var ett resultat på Oaks arbete och kvaliteten på Oaks arbete och noggrannheten i Oaks arbete som har resulterat i det här resultatet åt Oaks kund. Tack. Jag tror att min kollega kanske har några frågor. Jag vet inte hur många det är. Nej. Jag har ett par, 4, 5. Ja. So we have about 4 or 5 questions from the other counsel, Counsel Lerman. Ja, du har fått några frågor här om vad det är för transaktioner, de här transaktionerna A, B och C. Och du nämnde då, jag uppfattade svaret lite olika. Var det så att produkterna var optioner eller var det så att det var instrument vars underliggande tillgång var optioner? Yes, so you've been asked a couple of questions about what kind of transactions the A, B, and C transactions were. And you mentioned, or I might have understood the answers given slightly differently, but were these transactions with the product in the transaction, was it an option or was it an instrument where the underlying asset was an option? So I don't understand the distinction, but I will answer and explain what the transactions involved in the transactions in my report were. They were structured notes whereby the underlying assets were options on certain equities or fixed income products. Jag förstår inte riktigt vad skillnaden är här, men jag kommer ge ett svar och förklara kring de transaktioner som jag nämner i mitt utlåtande. Dessa transaktioner var strukturerade papper i vilka den underliggande tillgången var en option på vissa aktier eller räntebärande produkter. Tack. Nästa fråga. Du hänvisade till Serai Capital som en investmentbank. Jag uppfattade i vart fall att du gjorde det. Och sen sa du att Serai hade tillstånd i Dubai att agera som arrangör och strukturerare. Jobbade Serai med förmögenhetsrådgivning?
Thank you. And my next question is, you referred to Siraj Capital as an investment bank. At least that's how I understood what you said. So my question then is, you said that Siraj Capital was licensed in Dubai to act as an arranger and structurer. Did Siraj Capital do any wealth management? Wealth advisory services? There is a clear distinction between what institutions are allowed to do under a regulation such as the one in Dubai, the DFSA, and the category that Siraj Capital had allowed it to arrange, structure transactions, but did not allow it to take possession of investors' funds directly, nor did it allow it to then invest those funds on behalf of its investors. Nej, det finns en väldigt tydlig uppdelning mellan vad institutioner har tillåtelse och tillstånd att göra i enlighet med regelverket som råder i Dubai, DFSA. Och den kategori som Siraj Capital faller inom tillåter Siraj Capital att agera som arrangerare och strukturerare av transaktioner, men det tillåter inte att Siraj Capital tar besittning av investerares medel direkt, och det tillåts inte heller att Siraj Capital investerar dessa medel å investerarnas vägnar. Sen uppfattar jag att du sa att du hade jobbat med en engelsk bank som inte var emittent men som arrangerade och strukturerade. När du säger arbeta med, har du varit anställd av den banken? Och vilken bank är det? And then as I understood it, you said that you had worked with an English bank that was not an issuing bank, but it did do arranging and structuring. And my question is, when you say that you worked with this bank, what was the contractual relationship you had with the bank? Were you an employee, or did you have a different type of relationship to the bank, and which bank was it? So, first of all, the definition I am using, or the industry uses, for a bank, an investment bank, arranger, structure, are somewhat muddled, because that's how the industry refers to this sector. Secondly, the investment bank I was referred to was a bank in an investment bank regulated in the UK under the FCA. It was a wholly owned subsidiary of a US company, and I was an employee of the US company. The bank's name was Taylor de Jong. Först och främst så är det så att definitionerna som jag använder mig av, eller som används inom branschen när det gäller bank, investmentbank, bank som har verksamhet med som arrangerare och strukturerare, de här är lite röriga och går in i varandra, för det är så man inom branschen benämner saker inom den här sektorn. Och för det andra så är det så att investmentbanken som jag hänvisade till
är en investmentbank som står under den brittiska tillsynsmyndigheten FCA, och den här banken är en fullt ut ägt dotterbolag till ett amerikanskt bolag, och jag var anställd av det amerikanska bolaget, och den här banken var Taylor de Jong. Okej. Och när var du verksam i England? Och då menar jag på plats. Okay, and when was it that you were working in the UK? When were you actually based in the UK doing work there? So I was not based in the UK. I was traveling between the UK, London, and Washington, between the two offices of the bank. And I believe the period would have been 2013 and 2018, maybe. Ja, så att det var inte så att jag hela tiden jobbade på plats i Storbritannien, utan jag rörde mig mellan London och Washington, fram och tillbaka mellan de här två kontoren för den här banken, och jag tror att tidsperioden det gäller skulle ha varit 2013 till kanske 2018. Mm. Och ofta är det så, har jag förstått, att när man jobbar med en amerikansk investmentbank så är företrädesvis kunderna amerikanska. Är det någonting du känner igen? And it is often the case, as I've been given to understand, that when you work with a US investment bank, usually the customers or the clients of that bank would be US clients. Is that correct? I don't understand the question. Jag förstår inte frågan. Okej. Jag har ingen. No, okay, yeah, I don't have anything further. Inga ytterligare frågor från Pensionsmyndigheten? Nej. Är det några ytterligare frågor från övriga försvarare? Advokat Olsson, advokat Enoksson? Nej. Någon annan som har någon ytterligare fråga? Nej. Nej, tack. Då är det så, herr Mardenberg,